Kära vänner, en ny vecka tar sin början. Det rullar dit som det lutar, söderut, dit där det luktar vitriol för den djupa statens räkning. Det är den 3 maj 2021 och minsann, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det är dramatiskt, milt uttryckt. Det är många som tycker att det här är väldigt obehagligt. Det är så mycket obehag i rörelse att till och med Investors ledning finner anledning att adressera den frågan. Det kan man väl säga kanske möjligen sker utan någon större välvilja. Men man är nödd och tvungen i de här sammanhangen. Det handlar om folkbildning och alla berörda parter måste naturligtvis fylla sin roll i den saken. Och först som sist, tack för det ni gör. Tack för att ni följer kanalen och hjälper till med stöd. Och se till att vänner följer kanalen också. Att ni följer eller se till att vänner ser föreläsningarna. Och tack för stöd på Swish och Patreon. Eller gåvor på Swish och Patreon ska jag väl säga. Och tack för att ni fördjupar det. Det är en otroligt viktigt nu alltså. Och Telegram-kanalen är ju vad den är. Och det är naturligtvis tacksamt och går det snabbt. Ja, det är ju folkbildning vi snackar om i de här sammanhangen och det är ju en riktigt stor apparat. Alltså det är väldigt många så att säga olika perspektiv som det här ska spela ut sig ur. Och någonstans så blev det ju så att den här planeringen som låg till grund för den här utvecklingen vi har sett hade av någon anledning inte glömt bort det här lilla landet i norr med det kalla klimatet och där den intellektuella kärlen går extra djupt, eller ska vi kanske säga den själsliga kärlen eller så. Men det är också så att Skandinavien är vad det är i de sammanhangen och många föresatser och uppfattningar och känslomässiga värderingar kommer att omprövas å det grövsta skulle man kunna säga och revideras. Och det här är ju naturligtvis på så vis att varje land har sin börda att bära, sin ryggsäck i form av befolkningsmässiga mentala vanföreställningar. Det här hade aldrig fungerat utan ett system som går ut på att verka utan att synas. Det går alltså inte att bedriva kontroll på den här skalan utan att det sker med samverkan från befolkningen. Befolkningen måste tro att det här är någonting som gynnar befolkningen på lång sikt. Annars går det inte. Det är lite grann som Torsten Nothin säger. Det här är ju då en solidaritet, eller sa då 1955. Det här är då en solidaritet som egentligen inte är någon solidaritet. Och i hans memoar från 1955 där så avslutar han ju mycket riktigt med att uttrycka de här snart bevingade orden då att den svenska befolkningen, eller svenska folket då skriver han, den svenska befolkningen borde ju rätteligen vara, är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Många människor tror ju naturligtvis att man skänker lite pengar och så dövar man sitt samvete och därmed så har man så att säga köpt sig fri från vidare engagemang i en rad olika frågor som handlar om orättfärdighet. Och det här är ju svårt att få folk att acceptera naturligtvis, men det får ju benäget bistånd ifrån våra egna medier nu som tvingas att ta upp det här förhållandet och adressera de här frågorna. Och Stockholmsbyråkratin kommer ju då följaktligen i blickfånget hos allt flera. Det är riktigt tjusigt att betrakta faktiskt. Men om man ska komma åt svensken då så får man väl ta på de heliga kossorna
det går att nacka dem då en efter en, och risk för dyrare sill till midsommar, det är ju naturligtvis någonting väldigt känsligt för befolkningen, och det är EU då som vill ha en form av förändring i det här. Och ja, vad ska man säga? EU som sådan, det är ett överstatligt projekt. Överstatliga projekt är naturligtvis ingenting som befolkningen kan påverka i någon utsträckning värd namnet i alla fall. Och det i sin tur kanske fler borde tänka på. Som vi har sagt, det är ett antal sådana här institutioner på global skala, eller länder, ett land också till exempel, som deras framtid är vad den är i sin nuvarande form och tappning. Det kan inte bli på något annat sätt. Det blir som vi har sagt i väldigt många olika sammanhang, och det är ju naturligtvis kanske inte så där jävla roligt egentligen. Men det är så det är i alla fall då. Det hade ju varit mycket roligare om det hade varit på ett annat sätt naturligtvis. Men nu är det en gång så att det här måste förändras nu, och då får man ta tag i det här helt enkelt. Den svenska tunga industrin är som bekant någonting som vi har tagit upp, och det är en rätt så bärande punkt, eller ryggrad skulle man kunna säga. Det handlar ju om att tjäna en hacka som vanligt på svenskt maner. Guldgrävarspänsten är ju vad den är, och då blir det som det blir också, och där står vi nu. Sköt själv och skit i andra, och med det som fundament så hoppas den svenska befolkningen att de ska få ett fint och bra samhälle. Ja, där har vi ett nötskal helt enkelt. Vi kan ju konstatera att det över hela Norrland är någon form av verksamhet som pågår i de här industrisammanhangen som, det verkar på något vis som att det bedrivs påtryckningar någonstans ifrån, och det håller på att ske dramatiska förändringar i de sammanhangen. Och man använder alltså den här covidiotin som anledning, i alla fall till stora delar gör man det. Det är ryska sanktioner mot en svensk FOI-chef, och det är ju fantastiskt naturligtvis att en sån samvetsgrann människa blir utsatt för något så fullkomligt orättfärdigt alltså. Fantastiskt. Men som sagt, det är svårt att veta hur FOI kan veta att det här var Novichok när det handlar om de här ryska sanktionerna. Det är ju av nöden tvunget att ha ett referensmaterial, och Sverige finns inte registrerad som innehavare av det här referensmaterialet för att göra den analysen. Det är ju ett problem då, skulle man kunna uttrycka det som lite hovsamt. Men det är väl kanske inte någon sån där jättestor fråga i sig, utan det kan man nog se som ett led i den här exponeringsinsatsen av den djupa staten, och hur det här egentligen ser ut med kedjan mellan då det här, dels försvarets roll i det här, och dels Umeå universitet och så vidare. Hur det här är kopplat till Knut Wallenbergs stiftelse och så vidare. Och det är the usual suspects som vanligt. Det är ju ingenting som precis blir mer okänt med tiden, utan det klarar ju de flesta av att konstatera på en 1000-del sekund nu, att nu är det så där igen liksom. Det tar liksom aldrig slut på något vis. Och kärlen går minsann djupt här i nord, och sanna mina ord, så är det krig och politik som har fördärvat vår jord. Många är de skalder, poeter och trubadurer som har besjungit de här otygen genom historien, och den svenska befolkningen har lärt sig texterna utantill, men de har inte hört vad som sägs. De har hört, men de har inte lyssnat. Så är det också, och då blir det ju så här tokigt hela tiden. Och det här med språket är alltså helt avgörande. Alltså utan orden och utan språket så är kommunikationen vad den är helt enkelt. Och det här går ju att lura befolkningen i under oerhört lång tid. Det är uppenbart, för det är vad som har skett, och vi har ju försökt dra en lans för det här med vad folk och befolkning är för någonting, respektive begrepp, vad det innebär och så vidare. Och det återkommer vi till senare i det här klippet. Och
det är lite speciellt. Det blir ett visst motstånd även hos de lite mer upplysta över att behöva plocka ner varje sån här bastion. Det går lite trögt. Många av de här så att säga indelningskulisserna som finns då med ismer och såna här grejer, de är ju ganska ligger varmt om hjärtat hos många helt enkelt. Och det får man ju någonstans akta sig för att kliva i den fällan. Det är inte så jävla lyckat alltså nu. Nu får man ställa sig där man står och så får man också granska sig själv i första hand alltså. Och genom det se ut i omvärlden. Och det handlar om att kritiskt granska sig själv. Det handlar om en självbildsrevision i det här. Egots roll för självet som ögonblick i tiden. Det är vad det är. Det är någonting som i alla fall går ganska snabbt här jämfört med vad det gör i omvärlden. Men det beror ju också på att vi har ju en så att säga rätt så rejält tilltagen mängd indicier skulle vi säga så. Vi skulle kunna säga rent av att vi har en rätt så rejäl skock med bevisning i det sammanhanget. Det är som sagt inte så svårt att googla ett företagsnamn och ett land och så vidare. Så här, det är ju inte sådär skitkomplicerat. Det är ju det att inga andra länder har på så vis då, av en eller annan anledning. Och det är ju inte så jävla smickrande faktiskt. Det här är en global företeelse och den så att säga ledande eller kärnan i det här, det är ju den här berömda BB-39. Det var vi som håller på med det. Det är roligt med det här slagskeppet. Ja, som blev sänkt i Pearl Harbor. Men hur som helst, det är USS Arizona var det Arizona vi pratar om alltså. Och det här är ju en situation som vi aldrig har upplevt i den moderna historien. Och det här kommer ju få återverkningar över hela planeten. Och har det fuskats på det sätt som antyds ifrån den sida som påpekar att det har förelegat valfusk, ja då är det ju oerhört anmärkningsvärt. Inte minst med avseende på hur svenska medier har agerat i den saken. Det måste man väl ändå säga. Det är lite trist historia att ha uppfört sig som Marcus Oskarsson. Om det visar sig att det var helt fel. Då kan man säga ja, det kan man ju tycka är lite tråkigt. Men vi återkommer till Marcus i den grejen. En annan grej i det här, det är ju de här famösa, eller infamösa kanske, underrättelsetjänsterna. Och här är det ju naturligtvis ett spel inom ramen även för de underrättelsetjänsterna som i sin tur har verkat för den djupa statens vidmakthållande under, låt säga, sedan tidernas begynnelse för sin egen del då. Och det är ju ett problem då när man ska så att säga adressera problem som angriper den djupa staten. Eller man ska försöka komma åt den djupa staten och använda de här institutionerna. Och man får så att säga köra lite halvtydligt då om man säger som så. Och Rudy Giuliani, alltså Donald Trumps före detta advokat, han fick sitt hus eller sitt boende genomsökt av myndigheten då, FBI, och man tog inte med de här hårddiskarna från Hunter Biden. Det tog vi upp förra gången också. Och det är som vi sa då, det är alltså ingenting man ska ta för nominellt värde på informationen. Här får man läsa det kontextuella i den saken. Och det är ju också så att fortfarande så pågår den här Durham-utredningen och fortfarande så handlar det till mycket stor del om de här FISA, eller FISK då, när det gäller den här domstolen då, de här FISA-undersökningarna. Och de här var någonting som Donald Trump faktiskt avhemligförklarade eller deklassificerade precis innan han avgick, det sista han gjorde. Och det fanns ju naturligtvis en anledning till det. Och det kommer att visa sig. De här datorerna, men den elektroniska utrustningen som Rudy blev av med, den innehåller alltså någon form av information. Och vi kan ju vara ganska så förvissade om att när det gäller Rudy Giuliani så vet han en hel del om det här med FISA-förfaranden. Det är faktiskt helt säkert. Och det ska man kanske komma ihåg i det sammanhanget.
Man skulle kunna säga att skulle det dras till sin spets så kommer begreppet lagstiftarens mening in i bilden, och det är kanske bra att man har folk som kan uttrycka sig i saken då i personligen, alltså IRL. Det är ju en fin grej. Det är jättebra att se, väldigt trevligt att se att ni faktiskt hänger med på stora delar, så stora delar som ni hänger med på nu. Och det är naturligtvis oerhört viktigt för den vidare utvecklingen i det här landet. Och Norge och Finland och Danmark hakar på ordentligt det vi gör här. Och det är jättebra. Det är det som kommer att rädda Skandinavien. Det är inte de valda politiska församlingarna i det här systemet som kommer att stå för det. Det finns inga möjligheter. Inte i Norge, inte i Danmark, inte i Finland så finns det några röster värda namnet. I Finland finns det mig veterligen en enda röst. Och ja, han är ju inte sådär väldigt väl ansedd på alla håll, men trollen blir galna varje gång han skriver någonting och delar någonting, och ja, man kan ju ta det som intäkt för att någon form av kvalitetsmässig stämpel innebär ju det i alla fall då. Och vi har för övrigt tävlat honom i kraftsport, och nej, det är så här med honom, Janne Tortsein, han kan resa sig. Så är det. Och ja, det är det som räknas i det här. Det är faktiskt hela prylen. Och jag tror någonstans att han kommer fylla en stor roll i Finland vad det lider. Här i Sverige har vi ju en lite annan situation med det här bolagsklustret som dominerar samhället. Det är inte riktigt samma sak i Finland, även om det för all del är lite av samma sak, eller kanske en hel del av samma sak, men det är inte lika så att säga intensivt som det är här. Här är det ju liksom själva stommen i det här samhället. Och det kanske det är i någon mån i Finland också, men jag tror inte det är lika mycket i alla fall. Hur som helst så sitter ju de här bolagsintressen där de sitter, och så är det med den saken. Och man får ju gå tillbaka rätt långt i tiden om man ska så att säga hitta en epok där inte de här reminiscenserna finns kvar. Alltså, då kan man säga så här, då måste man en bra stund innan Bo Jonsson Grip, och det här är ju långt bak i tiden, alltså det är på 1300-talet vi pratar om. Det är lång tid alltså. Men ja, nu går det bra, och det tar den väg det ska, och det är jätteroligt. Jaha, EU är ju en riktig stämningsmaskin numera mot den här djupa statens kulissbolag, och det är ju så att säga, EU inledde en konkurrensprocess mot Apple. Det är ju faktiskt rätt så fantastiskt. Man stämmer alltså inte bara AstraZeneca, och Apple är ju som bekant, det är bara att googla Apple och så Ericsson då, så ser man att där finns det licensavtal, och Apple gör ju inte så mycket överhuvudtaget utan att fråga Husse om lov och råd, och ja, kort sagt Husse bestämmer rätt så ordentligt hur det här ska se ut. Och det kan man väl tycka att när Apple riskerar höga böter, ja, i vart fall så kan man säga så här att PR-strategerna på Apple kan ju inte vara så där jätteglada åt att det här kommer, att exponeringen ser ut som att man verkligen håller på med någonting som inte är till förmån eller fördel för det allmännas bästa. Det är ju ingen god reklam då, eller vad så kallar det för. Det blir dålig opinion av det för Apples vidkommande. Och det tar naturligtvis aktiekurserna stryk av, om inte annat, om man inte har begripit något mer än så. Ryssland portar som sagt den svenska FOI-chefen, och det fördöms ju högljutt av utrikesdepartementet. Det är infamöst det också förresten. Ja, det är en riktig institution som har bedrivit verksamhet under väldigt lång tid, och den här verksamheten under väldigt lång tid har varit inriktad på att gynna de här företagsintressena som vi pratar om hela tiden och återkommande pratas om i internationella sammanhang numera. De här har ställt till det ordentligt. Och ja, man säger ju då i det här att när Sverige fördömer Rysslands orättfärdiga sanktioner till skillnad från EUs sanktioner, ja, som bygger på tydliga listningskriterier,
som går att överklaga och kopplade till brott mot internationell rätt är de ryska sanktionerna godtyckliga, rättsosäkra och uttryck för politiska motiv, skriver svenska utrikesdepartementet till Sveriges Television Nyheter. Ja, det kan man ju kanske säga, men det finns ju några andra saker att säga också. Så här att om man rättfärdigar sina argument vilande på egna lagar, då vill det nog till att de här lagarna inte är stiftade med enskild nyttomaximering som främsta syfte. Det kan man ju säga då sådär. Och då kan man ju ta då, om man ska ta regeringsformen 1.1 och portalparagrafen där återigen, så är det ju fortfarande på det viset att det är oerhört svårt att se att all offentlig makt utgår ifrån folket när begreppet folket inte finns definierat. Om man så att säga hade definierat det som befolkningen istället, skrivit den skrivningen istället, då hade det varit det antal människor som bedöms befolka eller på någon form av sakligt rättslig grund befolkar en viss given geografisk yta. Nu är inte så fallet, utan nu är det oklart vilka det här egentligen handlar om. Det är en högst godtycklig sammansättning av människor. Det är ju liksom, och hur stort måste en grupp människor vara för att kallas ett folk, eller och så vidare och så vidare. Och det är en hel skock med människor som är så här, entusiastiska och tycker att begreppet nation är något fantastiskt. Ja, men då måste man faktiskt gå tillbaka igen. Det är ett ständigt hoppande tillbaka i tiden, och i internationella sammanhang har de också börjat hoppa tillbaka till något kortare än vad vi kan eller måste göra. Men vi kan väl säga så här att efter då den stormaktstiden började här i Sverige då med Gustav II Adolf då, och cirkusen från Göteborg, höll jag på att säga, men i vart fall så var 30-åriga kriget här då, och då var det ju någonting som hette Westfaliska freden, och den här Westfaliska freden inträffade då 1648, och där skapades nationalstater, och det är ju ett riktigt kalanka-begrepp faktiskt. Och lustigt nog så är det ju också så att det här inträffar alltså under en period där då förmynderiet i Sverige, eller den som skötte Sverige, han hette Axel Oxenstierna, och Axel Oxenstierna är alltså Stockholmsbyråkratins skapare. Det kan möjligen vara på det viset att han hade sina idéer om att i Norrland hava vi ett Indien, och hade vissa expansionstankar just kring det här. Att man skulle dominera de här regionerna genom söndring då, så att säga. Och det kan man ju tycka var verkligen styggt gjort, nästan lite elakt. Ondsint rent utav kanske. Utan att för den skull blanda in religiösa begrepp i den meningen. Det här är helt säkert på det viset att han klarar av att tänka ut de här sakerna. Alltså det är alldeles uppenbart att han klarar av. Och han gjorde en del andra grejer då han definitivt klarade av att hålla de tankekedjorna i skallen. Och det verkar nästan lite förmätet att låta bli och åtminstone reflektera lite över möjligheten till att han skulle kunna ha tänkt på det här viset också. Alltså. Även om det inte alls rimmar med den historiebeskrivning vi har fått oss livs, utan snarare kanske så blir det hela lite tvärt emot i den meningen. Och man får väl se det som ett erkännande då när man gör så här i medierna här i Sverige någonstans. Det handlar om SVT, och det man säger är ju då de här egna stiftade lagarna, de är kanske så att vi kanske ska se det som att det är ett erkännande helt enkelt, att det är egentligen Investor som stiftar EUs lagar åt Investor. Det är ju också en klar möjlighet i det här, för det är ju trots allt så att det här är ett gammalt CIA-projekt, och så ser de underliggande krafterna bakom CIA, och de är kända. De är kända i det här. Det är amerikansk utrikespolitik och CIA då alltså, eller före detta OSS. Och OSS-chefen innan det blev CIA alltså i Europa, han hette Alan Dall. Han kom från advokatbyrån Sullivan Cromwell, alltså det är samma Sullivan Cromwell-företag som den här kinesen Joseph Tsai kommer ifrån, som var med och startade Alibaba. Vilka som är den gemensamma nämnaren där? Joseph Tsai, han gick ju till Investor sen, så det kan man säga så här.
Svårare än så är det inte. Det är inte särskilt komplicerat. Jaha, man kan ju tänka sig så här att Ryssland tycker någonting annat om det här, och det är ju faktiskt av den anledningen att Ryssland har ju faktiskt lagstiftat om sitt förhållande till internationell rätt i det här, därför att de vet att internationell rätt eller den rättsordning som råder inom EU kanske möjligtvis innehåller sådana här varianter som portalparagrafen i regeringsformen då, att det sitter ett folk där som gör hela paragrafen helt meningslös, eller som statsministern, som vi tog upp förra gången, då statsministern säger att det här kan innebära konstitutionella komplikationer, det kan ha straffrättsliga komplikationer och så vidare när det handlar om det här med folkmord. Då är begreppet folk inne på tapeten igen. Men som sagt, det är många som tycker att det är viktigt det här med folk då och att det är någon form av sund indelningsgrund eller som ligger till grund bakom det här. Det är en tanke. Det är inte tanken att göra det diffust alls. Det bara blev så helt enkelt. Och det hade inte varit tillräckligt att kalla det för befolkning, utan istället gör man något annat i det här. Det är ju lite sådär knöligt, men får man vara ärlig, eller ska man vara ärlig, så får man nog faktiskt erkänna att det kan ju vara så att de har tänkt på det här helt enkelt. Och det är svårt att tro att det är på det viset att det bara blev så. Faktiskt. Och det är som sagt, det är oerhört märkligt med alla jurister och journalister som har missat det här under så lång tid, och att det därför också saknas jurister och journalister. Ja, inte bara naturligtvis, men de saknas speciellt här just nu i alla fall. Som exempel. Ja, när det gäller att kritisera de här systemen, det är ju väldigt, väldigt märkligt hur en sån här portalparagraf i en grundlag kan visa sig vara vatten och ingenting, eller luft bara. Varmluft. Det är konstigt. Men det är en slump, såklart. Och politikerna har ju naturligtvis, som statsministern säger, vi är väldigt försiktiga, det här kan få stora konsekvenser. Så är politikerna med där, och de är ju faktiskt ekonomiskt styrda, och ekonomin styrs av de som skapar pengarna. Va? Mm. Och där har vi det. Igen. Där har vi den här räckan med grupper som kommer att förbli ganska tysta och faktiskt någonstans erkänna att de är ju medvetna om hur jävla dumt det här är och har varit. Det får man ju säga. Det är ju inte så att man bländas av den offervilja som de här grupperna har uppvisat för att komma till rätta med det här för landets räkning. Det är det ju inte. Och någonstans är det ju också så att när man så att säga uttrycker sig i rättfärdigande termer om det här begreppet land då. Och det är ju så att säga tecken på någonting som grund då. Det är ju liksom, det är en geografisk yta. Det kan man tänka sig så här. Men om man säger så här, ett folk. Man kan inte säga vad det är för någonting, för det börjar inte någonstans, det slutar inte någonstans. Det finns liksom inget strata, så att säga, inga gränssnitt då, där den här definierade mängden innesluts liksom, så innesluter den här definierade mängden. Det går inte. Och det här blir ju jättekonstigt. Och det här är en otroligt märklig situation, att så stora delar av ett etablissemang faktiskt accepterar det här. Man skulle rent av kunna säga att det är en förutsättning för det här korrumperade systemets existens. Och jag föreslår att många av de här människorna som tittar på det här nu, som faktiskt sorterar in under de här yrkeskategorierna, tar och rycker upp sig nu. För det är ju också så att förr eller senare här passerar vi en Rubikonpunkt också i det här. Och då går det inte att göra någonting åt det här längre. Då kommer det bli ett helvete för alla istället.
Det är bara så. Gör om och gör rätt och stå för att man har gjort fel. Det är en rätt så fin grej i det här läget, vill jag påstå. Det är inte mer än det. Och det är klart att har man då töjt lite på stegen på den vägen, ja då har man gjort det helt enkelt. Det är inte mer än det. Men nu kommer det komma fram i alla fall. Och det blir minsann inget bättre av att dröja. Nu. Det blir inget bättre av, det blir bara värre. Det här går dit det ska. Och det börjar i Arizona, precis som vi har sagt att det skulle komma att göra. När den hårda verkligheten kommer upp ännu mera. Och det är inte så mycket till heller, det är lite grann bara. Och det lilla grannet, det har vi här om inte allt för lång tid. Och ja, nu har vi kommit till den situationen att intill hit så går allting för långsamt. De flesta upplever att det händer ju ingenting. Och även om man, så att säga, några tycker ju då liksom att ja, det händer mycket, men ja, det kunde ju gått fortare. Men snart kommer vi vara tacksamma för att vi fick den tid vi fick i alla fall, för då kommer det gå fortare än vad vi önskar. Så är det också. För det handlar om att få människor med sig i det här. Det handlar om att den allmänna opinionen ska anpassas till det rådande informationsklimat som hela tiden förändras. Någonstans så är det ju lite tragiskt att det är på det här viset. Och någonstans är det väldigt glädjande. Det är många, det gäller inte att rusa. Det är många som rusar. Och vi undrade ju om den här fartkameran som någon hade ställt upp och vem som har möjligheter och rätt att ställa upp den där. Det visade sig att det var en fågelholk och det kan man ju säga är ett sedelärande exempel. Naturligtvis. En skojfrisk typ, lite sådär teknologstudent betingat nästan. Vikten av att avvakta, vara kall och inte rusa för mycket med första känslan. Ett praktiskt pedagogiskt exempel som kom förbi. Och vi rusade och det var inte så bra. Jaha, och ja, vi har pratat om immaterialrätten och immaterialrättens roll, och Sverige är naturligtvis en framträdande aktör i de sammanhangen. Vi kan ju konstatera att svenska patent- och registreringsverket är en gammal företeelse, och vad har det här ägnats då, eller vad var det syftat till egentligen? Jo, det har ju syftat till att begränsa andra människors beteende i förhållande till den här tanken eller det här begreppet. Och det har man då faktiskt i en danstidning då, det finns ett bra exempel på hur egentligen tokigt det här är. Kan en koreograf då, kan han liksom patentera ett visst beteende eller rörelsemönster? Kan det vara så till och med att en koreograf ska äga rätt att bestämma vilken muskulatur i kroppen som får användas i kombination med annan muskulatur? Ska man lagstifta om det också? Är det rimligt det här överhuvudtaget? Eller är det här någonting som vem som helst borde förstå nu? Alltså immaterialrätt är så där. Det är inte det som gäller för samhällets bästa. Det är inte så alltså. Det är det inte. Och vi drog en lans för det här för, ja, inte vet jag, men typ 20, ja, nej, kanske på 90-talet till och med. Det är otroligt märkligt då det här med, för det på den tiden handlade det mycket om det här med fildelning, när det var att ladda ner musik då. Det var ju liksom en oerhört grav förseelse då, och det måste ju så att säga beivras big time. Och någonstans undrar man ju då, eller undrade jag då i alla fall på den tiden, att över hur egentligen är det här. Är det så att alla andras rätt ska inskränkas på internet till förmån för att någon ska få göra någonting som alla andra visserligen får göra också, men alltså är det inte så att om människor vill tjäna pengar på sin musik, borde inte det vara så att säga deras sak att
förhålla sig till marknaden eller den öppna marknaden eller fria marknaden eller hur man nu vill se det där. Det verkar ju väldigt konstigt det där. Och naturligtvis är ju den här immaterialrätten någonting helt jävla värdelöst egentligen för samhället och för människorna. Man har ju då så att säga anfäktat då under hela tiden då att det här är ju det enda som driver utvecklingen framåt, den teknologiska och intellektuella utvecklingen. Det är patenträtten alltså. Man kan få känslan av att det faktiskt inte är så. Det kan man ju faktiskt få. Och tänker man efter kan man inte få känslan att det är överhuvudtaget på det viset som de säger och anför. Det är inte så. Faktiskt. Och ja, möjligen är ju då immaterialrätten en del av den prisbildningsmekanism som vi ser omkring oss i världen. Och kanske framförallt nu i den här tiden när vi kan se hur covid-19 och vaccinerna spelar roll för utvecklingen och vad egentligen vad kostar de här egentligen och vad är rimligt? Och är det rimligt att Indien som är kanske en av världens största producenter av vaccin lider vaccinbrist själv? Är det rimligt? Skulle inte den kunna koka ihop den här soppan oaktat nu de virologiska aspekterna och innehåller de här grejerna? Men i så att säga det immaterialrättsliga perspektivet är det inte, alltså är det helt otroligt att de skulle kunna göra det själva då annars? Nej, det är naturligtvis inte, det skulle de kunna göra. Och är inte då liksom det är ganska tydligt i alla fall att möjligen är det väl så att det här kanske inte är det bästa för allmänheten och samhället, det här med immaterialrätt. Det kan kanske vara så. Det kan kanske vara så. Och det kommer många människor att bli varse. Och som sagt, det är bra att påminna sig om att det faktiskt saknas definitioner på när en tanke inte får användas fritt alltså. Det är ju lite så. Och det här är ju en kulturell grej naturligtvis. Det är ju, eller rättare sagt, ja det är en kulturell grej. Och det här är ju då i det här landet en rövarmentalitet som har verkat ledande under, ja, sedan Axels dagar då. Minst, och förmodligen bra mycket tidigare bakåt, neråt, långt förbi 1000-talet. Men vi får ju naturligtvis höra att det är kineserna. Det är kineserna som pysslar med industrispionage och så vidare. Visserligen avlyssnar då Ericsson Gud och hela världen och det i diktaturer och såna här grejer då, men de skulle ju aldrig, inte en chans. Nej, och att Sverige är tidigt på bollen, milt uttryckt, när det gäller då den här immaterialrätten och då de två länder som finns främst inblandade efter 1814 och 15 års Wienkongress som neutrala. Det är ju ren slump. Det har ingenting med någon strategisk planering att göra i något som helst sammanhang. De kunde inte tänka ut det här på det viset. Alltså det var helt omöjligt. De förstod inte de här grejerna. Whatsoever. Det bara råkade bli på det här viset. Ja, säkert. Det är kanske så eller kanske inte så helt enkelt. Jaha. I Sverige har vi som sagt hållit på under lång tid och ja, Obama-Biden-administrationen köpte kroppsdelar av då 24 veckors foster då. Och ja, det kan man ju tycka är lite speciellt. Alltså det var alltså levande foster då, såna i aborter då. Och i det sammanhanget ska man väl säga att den så att säga övergripande handelsorganisationen för den globala handeln med fosterdelar, det är någonting som heter Planned Parenthood International. Och Planned Parenthood International skapades av det svenska RFSL. Kan man också tänka på. Och eftersom det var de som ändå skapade den så att säga internationella delen, så
ligger det ju lite grann i farans riktning att Margaret Sanger kanske inte var manusförfattare på det sätt som historien har gjort gällande. Även om hon är Hillary Clintons idol. Men å andra sidan så är ju faktiskt Sverige världens mest Clinton-Soros-lojala land. Och sen får ju en var försöka klura ut hur det här kanske egentligen ser ut då, för det är på det där viset. Men hur som helst, Obama-Biden-administrationen har alltså köpt bebiskroppsdelar då från levande foster, och sen har man ju då i en inte ringa omfattning också sålt det här vidare, och det här är ju en hantering som är lite sådär. Och man kan säga så här att om man inte fattar att handel med fosterdelar påverkar människans moral och syn på mänsklighet, ja, då är det nog svårt att se någon ljusare framtid, faktiskt. Då är ju kannibalismen förestående mer eller mindre. För det är ju trots allt det är ju det som är mest, eller har högst verkningsgrad som födoämne då. Ja, och väldigt gamla djur sådär som krokodiler och hajar och sånt där, de äter ju till en inte ringa del den egna avkomman, eller andras egna avkommor kanske till och med. Så är det ju, och det beror ju på någonting. Så. Jaha, och elpriset är 173% högre, och ja, det här med elmarknaden, det är ju vad det är. Det går ju inte att lagra på det sättet. Så, och elbörser då, vad är det för någonting? Och elcertifikat, vad är det här för någonting egentligen? Det här är en riggning, precis som allting annat. Och man kan väl säga att det är ju en hyfsat imaginär marknad. Det är inte så mycket realia i den då, utan det är någon form av förväntningar som gäller som prissättningsmodell i det här. Och det kan man ju tycka är lite tokigt, och alla vet ju att det här har ju blivit faktiskt jättebra sen elavregleringen. Allting har ju blivit mycket bättre. Det har blivit mycket mer driftsäkert, det har blivit mycket mer smidigt, och framförallt det har blivit mycket billigare. Och Vattenfall är ju trots allt någon form av statlig institution i den meningen, även om det ligger i ett bolag. Och meningen med de här bolagen är ju då att de ska gå med vinst. Och man kan väl säga så här, om syftet är vinst, ja då är ju det syftet. Men det är ju frågan, är det verkligen det bästa syftet för samhället? Att statliga bolag går med vinst? Det verkar ju väldigt konstigt. Det verkar inte helt rimligt faktiskt. Och då kommer den vanliga apskocken och skriker då, det är marxism och det är kommunism och det är ismissis och så alla liksom. Och nej, det är det ju inte. De flesta tänkande människor vet vad politiska kulisser är för någonting. Vem som har skapat dem i vilket syfte, så det duger inte. Det där är kalanka snack bara. Det är bara att se över sån skit. Och det är klart att själsligt banala människor, alltså filosofiska materialismer, tillbedjare av de yttre betingelserna på det viset, ja, de är ju vad de är alltså. Men det hjälper inte, för det gynnar inte andra, det gynnar inte samhället i stort. Det är någonting som blir dåligt för alla på sikt. Vore det så att det vore så bra, vad fan gnäller de för nu då? Ingen kan väl säga att en så liten gruppering har kontrollerat så mycket inflytande. Det här borde ju vara, Sverige måste ur det perspektivet vara i så fall paradiset på jorden. Om vi nu är kärnan i den djupa staten, har aldrig funnits enskilda vinstmaximeringsintressen som har utövat så stor kontroll över så stora delar av planeten genom nu då telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Och det måste ju vara liksom, och de går ju inte direkt lottlösa ur ett monetärt perspektiv heller. Inte för det spelar någon som helst roll, eftersom man ändå kan skapa pengarna, ja, i princip efter gottfinnande då genom skuggbanksystem och
de här skatteparadisen. Så det är liksom pengar är ingen fråga. Så det är också sådär när man ser den här typen av, de ska bara tjäna pengar. Och så alltså pengar, det har slutat vara en fråga för rätt länge sedan i de sammanhangen på den nivån. Det är liksom inte modellen helt enkelt. Här handlar ju att man är alltså inne på lagstiftningen i länder och petar och drar. Och det är precis som vi har tagit det här exemplet med Baltikum och Knut och Alice Wallbergs stiftelse och de juridiska utbildningarna. De här juridiska utbildningarna syftar inte till att inskränka det förmånliga i tillvaron för de här enskilda vinstmaximeringsintressena, alltså Investor. Det gör inte det alltså. De gör precis vad de ska. Och därför ser ju så att säga den svenska rättsordningen eller det svenska rättssystemet ser ut som det gör. Och det är ju någonting som har uppmärksammats i omvärlden. Och därför så ser det ut som det gör just nu när det här ska exponeras att just det har varit fallet. Och det här är inte sådär skitkomplicerat. Och vi tycker väl att det är fler som borde försöka tänka lite mer i de här övergripande perspektiven och inte bara sitta och kladda med sminket på grisen då. För det är ingen idé att sitta och gapa, det där är kommunism och det där är det ena eller andra då. Det blir bara tokigt. Det är ju inte det här handlar om. Det har aldrig funnits någon kommunism och det har inte ens varit meningen. Alltså, det har funnits en kuliss som har kallats för det. Att använda begrepp på det här sättet, det är ett otyg. Helt enkelt, ett otyg över det. Jaha, vi tycker väl att en vilseledd befolkning som har medgivit ett rättssystem, då har man ju gjort bort sig helt enkelt. Då motverkar systemet befolkningen. Om den här är vilseledd, den här befolkningen alltså. Ja, och så är det ju. Folk förstår ju inte det där. Det är ju lite av poängen. Man måste tänka på ordens innebörd. Man måste vara rädd för ordens innebörd och ifall man misstolkar den. Det är så. Det går inte att vara så lättvindig med de här frågorna. Det är mer noga än vad en otroligt stor andel av befolkningen faktiskt vill och vågar erkänna för sig själv och sin omgivning. Så är det. Det här måste bli bättre, för vi kommer ingen vart annars. Äger man inte språk, då äger man inte så mycket, faktiskt. Kan man inte sätta ord på sina tankar, då kan man inte så mycket med kommunikation, göra så mycket med kommunikationer heller, faktiskt. Det är naturligtvis, det går ju att utveckla och det är meningen. Det är det vi håller på med. Den här folkbildningskampanjen som sker globalt nu, det är vad det handlar om. En ökad förståelse, en bättre möjlighet att sätta ord på de egna tankarna för individen. Och det är bra. Och det går bra. Och det kommer att bli jättebra. Men det är inte samma sak som att vi får slappna av. Vi måste öka. Vi måste kämpa. Vi måste göra vår del av det här på den här planeten. Norsk båt i alla fall, på grund i norsk hamn jagas i Varangerfjorden. Det här är ju lite speciellt. Det är en trålare som går på grund. Och ja, vad ska man säga? Det är ju i såna här tider och som någon gammal sjöbjörn brukar säga så här att det är ju inte så ofta de tullar in fiskebåtarna. Och det här med omlastning utanför, de flesta som har seglat i handelsflottan ska då ha, enligt uppgift då, ha någon form av erfarenhet när man på båtens sida byter till sig fisk och sen lämnar lite smuggelsprit. Man skulle ju kunna tänka sig att till exempel det skulle kunna röra sig om hantering av annat gods än bara fisk och sprit och utväxlingarna och så. Ja, men det får man ju tänka på i de här tiderna. Och någonstans så
Thank you, everyone from Netherlands and America, UK. Thank you for tuning in. This was almost 10 years in the making. So happy to finally be able to do this. Dr. Greer, thank you so much for being here. It's a pleasure. Yeah, it's great to be here. And thank you all for participating and supporting the project as you are in Japan. It's wonderful. So this is a webinar. We called it the Founders Meeting because it's your first seminar ever in Japan and Asia, and giving a new take on some very, very important material. You are the founder of the Worldwide Disclosure Movement and the C5 initiative. And also the founder means that we're continuing to create things together. This time, the new film CE5 Contact, which will be released later this year. So this is a workshop, seminar, and a crowdfunding effort all rolled into one. Great. I know we've had some amazing developments with some third-party proof that's been leaked regarding a person that was in the Unacknowledged movie and also Sirius, Admiral Tom Wilson. Do you want to give us a quick, just a quick thumbnail about what happened with those documents? Well, Admiral Wilson had been the head of intelligence, Joint Chiefs of Staff for the U.S. Pentagon, which means he was the guy who did the intelligence assessments for the Joint Chiefs of Staff of America. Yeah, so in 1997, I did a stand-up briefing for the Admiral at the Pentagon when I brought also astronaut Edgar Mitchell, the first sixth man to walk on the moon, Apollo 14, who's on our team. He's since passed away. And it was a briefing to provide this critical information about UFOs to the Admiral because he was being blocked from finding out the truth, even though he was one of the most senior people in the U.S. military. There's recently been a release of some documents from the Admiral talking to a man named Eric Davis, Dr. Davis, about this meeting that has confirmed what we have been saying for about 20 years. And that is that the unacknowledged special access projects, USAPs, that are in the United States are being run criminally, illegally. And this document that's just been released proves that. One of the points that was made in the document, which we have maintained for many years, is that there is a clandestine or covert group that deals with UFOs that's not just in America, but it's around the world, that has been running illegally without the oversight, the legal constitutional oversight of key people in the government. It is a rogue and illegal operation. It's also important because he actually Admiral Wilson uses the term unacknowledged special access project in these notes. And that is the proper term for projects that are not being acknowledged to key people in the government who normally would know about top secret operations. I am a medical doctor, emergency and trauma doctor, but beginning in 1992 and 93, I began briefing very senior U.S. government officials, including the director of the CIA for Bill Clinton, R. James Woolsey. I'm actually here in Washington right now. It's July 5th here, so we just had our July 4th Independence Day celebration. And what I have found over working on this project for about 30 years is that most of the people that you would think who should know about these projects, including the Japanese prime minister, the US president, are often not told the truth. And so we have set up, an alternative way for these leaders to get information through the briefings we do. We just had the G20 here last week in Osaka, and of course you've seen Trump being asked about UFOs here and there in the media. This meeting and briefing was in the 90s, and you mentioned that Woolsey had been positioned in next to Trump. There's been a few things with that. Can you talk about how a sitting president actually is really not at the top of the food chain, and how democracy has been compromised with this issue a little bit? Sure. So I have put a briefing together for every U.S. president since Bill Clinton.
I have no official capacity. I'm doing this as a service, as a civilian. So when Donald Trump was nominated by the Republicans in 2016, one of his delegates to the Republican National Convention asked me to put a briefing together for candidate Trump in August of 2016, and it was given to him in September of 2016. However, within about 12 hours of this briefing being provided to candidate Trump, the CIA director that I had briefed for Clinton, Woolsey, who had turned and betrayed what we were doing for disclosure, became the national security advisor to then candidate Donald Trump to ensure that he would not do the right thing on this issue. The way the system works, it's a very corrupt, and this is why disclosure on this subject is unlikely to come from the governments. It's like it has to come from the people, we the people. For example, recently, President Trump has called for the creation of a space force. So he has been manipulated into trying to militarize the relationship between humans and extraterrestrial intelligence. And of course, this is a very big mistake and very dangerous, but this is what you expect from people who are benefiting from war and from very large military expenditures. I don't know in Japan, but in America in the last year and a half, there have been many reports in the media, the New York Times, Washington Post, CNN, about military encounters with UFOs. However, the big problem is that they are spinning it. They're trying to make it seem like they are a threat, that the UFOs are a threat, and we know they are not. And this is part of the counterintelligence narrative to manufacture a threat from space when there is none. Most people would ask, why would they do this? And the answer is obvious. It's to maintain control over the populace and to continue to expand the military industrial complex through weaponizing space. Most of the world has called for banning weapons in space, including China and Russia. I am not sure of the policy of Japan. However, the United States has not agreed to this because covertly, we know that they have already put satellites in space that have very powerful classified weapon systems on them, which is why it's so important to do close encounters of the fifth kind, which is civilians like you and me making direct contact with these ET civilizations. It is too important a matter to leave into the hands of corrupt governments or people who have other agendas besides peace. So the CE5 film, if you go to, we have a website, ce5film.com. We are in the process of creating a new documentary to follow Unacknowledged that will get people to become involved in making direct contact with these civilizations as ambassadors to the universe, but as civilians and as non-governmental organizations. We actually had a little run-in on our first night in the field during an official C5 contact training that occurred in southern Arizona, where we had what looked to be a flotilla. And this brings up several issues, but just regarding your comment about advanced weapon systems, you felt that there very could well be some other things within this SpaceX Starlink system that we saw. Do you want to make a quick comment about that, please? Well, we know that a lot of satellite systems are dual purpose. They're used for one purpose that the public knows about, and then they have a covert application. We know, for example, there is a man who has recently defected from the Pentagon, who's on my team, who has told us about these satellite systems. He worked for 10 years in the Technology Management Office, TMO, of the sub-basement of the Pentagon.
And he was read into or briefed on satellite systems that can target any object in space or on the Earth and obliterate it. So this is why it is very important. The people of the planet Earth need to understand we have to rise up peacefully and make contact with these civilizations directly, because the governments are either in a state of inertia and ignorance, or they are involved in corrupt enterprises. A lot of these satellite systems utilize electromagnetic weapons that are so-called scalar or longitudinal. And these systems operate at multiples of the speed of light, conventional speed of light. For this reason, we are in need of millions of people becoming aware of how to make contact using CE5 protocols and establish a different relationship with these visitors from other star systems that is based in peace and enlightenment. Beautiful. And that is such the revolutionary approach that you've connected the deep insider information with this peaceful approach to becoming an interstellar race, on Earth. I think people find it so difficult to connect the mass media they see every day and the so-called regular world with such covert operations and such black ops and all this, what seems to be like science fiction in many people's minds. Could you break down your understanding of that term, counterintelligence? Yes, counterintelligence is basically one key aspect is disinformation, where false information will be put out through the mainstream media. And some of it may be true, but there'll be a message that'll be false. For example, in America, there were recent encounters released by the people in the Pentagon between our jet fighters and a UFO, but they spun it in the direction of it being a threat when it wasn't. It was just an innocent encounter. These USAPs, or unacknowledged special access projects, also often will hoax events. They will create something that looks like it's alien, but it isn't. And this involves things such as abductions, mutilations, frightening scenarios that they have been perfecting for the last 60 years. Unfortunately, I would estimate at least 90% of all the information out on the internet and through the media on this subject is in fact disinformation that has been tailor-made to create a narrative of fear or to hide the truth on the subject. Yeah, exactly. So the intelligence is the natural witnessing and the contact that's happening all around the world. And the counter is the part that's trying to cover it up or destroy it. And you had an amazing essay called DDT, which might have, I think it was in this book, right? Extraterrestrial Contact. Right. Yeah. And that is that is an essay I always give to people in the media or something when we have the chance to. And that again was written so long ago, but these themes you've covered the foundations that will continue to be essential, Would you mind recapping what the DDT means? I think those are really three key techniques in the, Yeah, I learned the concept from the man who was the main assistant to the director of the National Security Agency. And it stands for, you set up a decoy event that is a distraction. Those are the D&D. And then you trash the subject by how you spin it. So it's called a DDT operation, like the poison insecticide, pesticide. Yeah. There's another layer to this, and that is the corruption that takes place in the media. I'll give you an example. One of our military witnesses who came forward in the movie Unacknowledged confirmed that he used to carry bags of cash to editors and senior people in the media to alter stories about UFOs. So this gentleman, Agent Richard Doty, was in the Air Force Office of Special Investigations. And he admitted to not only influencing
and corrupting media coverage, but also that the counterintelligence programs had hoaxed abductions and other events that look like alien events, but they are not. They're completely military man-made. The reason for this is that they want people to be afraid of the extraterrestrials when there's nothing to be afraid of. And if they are afraid, they can be controlled. Just like 9/11, we were so frightened in America, we went into Iraq, which was a very big mistake. They want to do the same thing with space and with the ETs. I'll give you an immediate example of this. The documentary Unacknowledged, which of course is on Netflix and other platforms, iTunes, has been seen by around 300 million people around the world. And yet the mainstream media will not report that it even exists. It is on a blacklist. It is blacklisted. There's a new wave of counterintelligence, we might say. So the topics, the mutilations and the kind of X-Files stuff from the 80s and the early 90s, that we've hit rock bottom, I think, with those techniques and the ideas behind them. When we met in January, I was kind of inspired to get a comment about the actual vetting of the whistleblowers. So now the actual whistleblower phenomenon itself has been kind of hijacked. And we won't go into any specifics, but we know through the UFO subculture and sort of your lone wolf whistleblower and why that's dangerous and how is the Disclosure Project with its several hundred witnesses a whole different ballgame from that kind of posing? Well, several distinctions. First, I have over 950 top secret whistleblowers who provided us information. And before I put anything out to the public from an individual, they have to have their credentials sent to me and verified of proving they were in the military or the CIA, et cetera, where they were, proof of their employment, et cetera. Moreover, if it's some extraordinary information that I have not heard from another source, we do not disclose it until I have had multiple other people who are very credible corroborate the information. The other part of this is that even if you take something like the UFOs that have been seen at intercontinental ballistic missile facilities, nuclear missile facilities, you will find that we have put people together who tell that story. Other people will come forward, take that same information and say it was a threat to our national security. When the men who were there have told me they felt that the ETs were saying, please don't blow up this beautiful planet in a nuclear holocaust. So the point is, you can take the same set of facts, let's say Minot, North Dakota in the 80s, when UFOs took 18 ICBMs, intercontinental ballistic missiles, offline and rendered them unlaunchable. The people who were actually there felt that the ETs were trying to warn us not to blow up the planet in a nuclear war. Those same witnesses have been taken by charlatans in the UFO community, crackpots, and they've been presenting them as proof that we're being attacked by aliens. So you can take the same set of facts and spin it in a different way. In fact, I have to tell you that in 1993, in preparation for briefing the CIA director for Bill Clinton, the man who set that meeting up for me sent me a letter warning that anything we would do to bring this forward would be hijacked by people with their own agendas. And in fact, that did happen, and it continues to happen as recently as the last few months with these military cases that have been on the mainstream media, but they're being presented by people like Chris Mellon and Luis Elizondo. These are operatives from inside the government as a proof of our national security threat, which is ridiculous because these civilizations are no threat to us. They view humans who are still warring like savages as a threat. So this is, I founded the Global Disclosure Movement
what people don't realize is that before that was known by the public, we had something called Project Starlight, which was a code name for a briefing process that I initiated to brief senior people in the military and the White House and other governments, the United Nations, about this issue to try to get them to do disclosure, but they wouldn't do it. And so we did it. To give you an idea how corrupt and powerful the group is that wants to keep this secret, I was in 1992, May of 1992, was offered by the head of Army intelligence and some of his people personally, to me personally, $2 billion with a B, billion US dollars to be quiet and not do what we've been doing. I, of course, refused it, but after I refused it, then they began to threaten me and to defame me and to assassinate my character, which of course goes on to this day. But I tell people that the powerful interests that want to keep this secret are by far the most powerful group in the world. So, I've gone through a big process over 30 years of at the very highest levels of governments around the world. What I have concluded is that this whole matter rests in the hands of we, the people, where it should. And that if the people do nothing, they're going to be very disappointed with what's going to happen in the next few years. And it's time for the people to organize in an effort not only to move forward disclosure and to bring forward the technologies that are running the UFOs so we can get off of oil and gas and coal, but also to develop a relationship with these civilizations that's peaceful, because I do not see that that is right now happening in the governments. Speaking of those, getting over those technologies, we don't even have to reinvent them because, they've been proven to be in existence even with something like the ARV. One of the questions we've gotten from viewers regarding the man-made UFOs, do you want to cover what that is briefly? And then are there any countries, in your opinion, that besides the US that have those ready to go? So first of all, everyone needs to realize that gravity control, let's say being able to control mass, so the people call it anti-gravity, that was mastered in October of 1954. The senior scientist at the Naval Research Labs here in Washington, which is the largest Department of Defense lab in the United States, was in a vault and saw the documents that established this fact. And this means that there have been man-made UFOs, let's call them, since the 50s forward. These are very classified aircraft. They have been used in clandestine operations. And we know that a consortium of companies involving Lockheed Martin Skunk Works and SAIC, Science Applications International Corporation, Booz Allen Hamilton, EG&G, Raytheon, and others have been working on these for more than 60 years. And are they, I know this transnational effort has them stationed all over the world, but so I think the question that came in was there other countries besides the US in possession of them? First of all, forget about countries the way you and I talk about it. So the group we are dealing with here is not just US, but is transnational, not international. I will describe this in a moment. This is a very secret group that transcends normal geopolitical boundaries, but they have covert counterparts in various countries that work with this committee called the Majority Intelligence Committee, or MAGIC, M-A-J-I-C. So there are assets in Japan, South Korea, China, Russia, Great Britain, France, Australia, and other countries that are connected to this group. But I would say the center of gravity, the center of power is certainly in the United States. I've met with a number of these members of this committee in the US and elsewhere. And what I have found is that it operates in a way that is outside the normal
governmental channels and in these unacknowledged special access projects. Thank you. And that ties beautifully into my next point was, what is the next part of this is the UFO button. Those craft stationed all over. What was the UFO button? Well, in the 1990s, I learned of a covert plan to basically stage, using these man-made UFOs, an attack that would look like it's aliens. I have many people that I have met with who have been involved in the planning and operations for that false flag, as it's called, operation, dating back to the 60s and 70s. For example, one man who was on an interagency committee in 1974 was at the briefings we did for Congress here in the United States that I put on, that I invited astronaut Edgar Mitchell to in 1997. And this man was on a committee that had fully operational in 1974 the ability to hit a button and they would launch a what would look like an alien attack or a hostile alien event that would be 100% covert military operation. This gentleman was actually whisked away out of the hotel in Georgetown the night before the congressman joined us for this briefing. It was a closed private briefing because his handlers were desperate for him not to share this story with members of Congress. Now, this was, of course, he had been involved in 1974, that's 45 years ago, but he told me the assets and the technologies to hoax a threat from outer space had in fact been developed long before he was there in 1974. And what this means is we're very vulnerable to an event happening that would fool almost everyone on Earth that it was alien, when in fact it is not. This is actually a key reason why I continue to do high-level briefings here in Washington and elsewhere, because most of the people in government do not know of these capabilities, and they would be completely tricked into thinking it was alien, when in fact it's a covert human operation. So that timeline is actually kind of speeding up too, right? One of the other elements is that we're seeing this programming. And what do you think about the intensification in the last few years as well? That's also in direct response to the films. If you look at what has been happening in the media in the last year and a half, it's quite clear that they are increasing the pace of this fake disclosure. When I say fake disclosure, I mean it's the disclosure that would use real evidence, but they would then spin it in the direction of a threat, and they will eventually begin to release events that they will claim were violent events from aliens, when in fact the counterintelligence community have hoaxed them. For example, I mean, if you look at Unacknowledged, the film, you'll see where Werner von Braun, who invented the rocket for Adolf Hitler, on his deathbed warned of this and said that they would, in fact, in the future, hoax an alien threat and that it's all a lie. And he said that in the 70s prior to his death to Carol Rosin, who is on my team. Thank you. The tricky thing is that when we see these reports come out, they're also, people are interested in the topic and they're manipulating our interest as well. So how do you... Of course, yes. We should be neutral or skeptical at first. Is that right? When we see a report that comes out on CNN, Yahoo Japan, BBC, they've got that top line access. That normally means that it's cabal, or that's disinformation, I would say, right? Yeah. Well, obviously, if it's in the mainstream media, it's most likely to be something that is part information and part disinformation. So I liken this to a poison pill that you put a sugar coating on the outside. So it tastes very nice, and then people take it, and inside the pill is this poisonous narrative
of there being a threat from outer space. And this is what we're seeing happening right now, exactly that. And one of the antidotes to that is raising consciousness through contact, I would say. That's what you've given. One of the major solution is the CE5 contact work. Well, there are two anecdotes. One is we have the alternative media, like the internet and YouTube. We have a YouTube channel that's had tens of millions of people see items on it, youtube.com/sdisclosure. And what I have found with these documentaries like Unacknowledged is that we can reach hundreds of millions of people that way. So we have to find and continue to find ways to reach the public without going through the big news media and mainstream media that are going to sanitize a message if it's based around peace. So this is where the word of mouth from person to person is very important. We have put all the evidence together. We need people to help to build the network that is bigger than the mainstream media to get the truth out. The second thing is we can make direct contact. So everyone can go out with a few people, it doesn't have to be a large number, and go and make contact because, and we'll talk about this in the second half, is that the power of mass consciousness working together can change the whole direction of the future. Excellent. How would you, the CE5 has been in existence for well over 20 years now, and in a CSETI as an MPO. How has the contact itself evolved? How have events in the field and during the workshops changed over the years, if at all? Well, I think the kind of contact we've had has been very personal and amazing for 30 years. I founded CSETI in 1990, so next year will be 30 years. But what is new is that there are tens of thousands of people around the world doing it now, which causes a shift in consciousness. But also there are new ET civilizations being brought in and introduced to us at these expeditions where we're having completely new civilizations that have never been introduced to humans yet, being introduced to humans through these contact expeditions we're doing. And that is something that has evolved in the last 5 years or so very remarkably. The other thing that is quite remarkable are the new technologies in digital cameras, where we are getting ET phenomenon documented that 10 or 20 years ago would have been impossible. For example, we had in Oracle, Arizona, a couple of years ago, a man who had very severe hearing loss, who had to wear hearing aids, and an ET flashed into the circle, and it looked like a ruby red teardrop, oval-shaped object. But in the digital lens, you could see this ET that had a triangular-shaped head standing beside the man who had been healed of his hearing loss, and he's permanently been healed. And we have a photograph of this ET. It will be in the CE5 film. And this whole story. It is amazing. Yeah. So we have had events like that before, but now we have cameras that can actually capture the ET standing beside the man. And that is something which is amazing and beautiful. And I think when millions of people see this new film, they're going to realize the potential we have to make contact and without the government doing it for us. One of the points in the PR for this event was about Oracle, and I just wanted to, I'd like to ask you about the film in a second, but yeah, I just wanted to say that every night the work was just so mind-blowing, and I was deeply moved, and so much energy work happening, and that spot itself is a really powerful sacred site, and we had all sorts of beings and groups from all different kinds of timelines coming in and out of there. Do you want to just comment really briefly about this last time in Oracle, about what you felt was pertinent? Well, first I want to point out that any place where you go into deep, pure consciousness becomes sacred. So in deep meditation, that is the great purifier.
and it brings its own sacredness when you are in deep meditation in universal consciousness. But this past time in Oracle, I have been on these for 30 years, and what was remarkable to me were the number of ET craft that surrounded the field where we were, that would pop in and out of this dimension, but that numerous people would see shimmering out in the field around us, and they would appear and then dematerialize and disappear, mainly because there were a lot of military jets and what have you going over. And to understand this, you have to understand the nature of an interstellar civilization. And by definition, they go beyond the speed of light. And if they go beyond the speed of light, they are crossing through other dimensions as they go from one star system or galaxy to Earth. So an actual ET spacecraft can be fully materialized, partially materialized, or not seen at all, because it is resonating around you in another dimension. I remember the one ship we had so many aircraft in the area circling, and there was that one night, I think it was the third night perhaps, you and I perhaps were just talking and back and forth there, and I was sharing something or vice versa, and you had this night vision, and all of a sudden this gigantic craft kind of zapped the entire area with this protective energy. Right. We've had this happen many times where an ET object comes in, and the way you know it has entered is a blinding flash in all directions. And we actually have some of these on videotape. And the craft is moving into this dimension and stepping down from trans-dimensional space-time into 3D. And they may just create a huge energetic burst all around us, and sometimes a light that comes straight into the circle. There we had 30 people in our circle this past time. Thank you. Yes. Beautiful. Yeah, it was so powerful. It just continues to resonate. Dr. Greer, one other thing, would you mind going over the topics of the film like you did in the workshop? In the new CE5 film, what are the chapters that you described to us, please? Yes, sure. And there's a good description at ce5film.com, but we have we're wanting to focus on three major areas. One is the science of consciousness, how the conscious mind and thought can interface with an electronic device, such as an ET communication device, but also the science that we have from Princeton University and other universities, where people have done experiments with random number generators in thought, where it's affected. So one key area is going to be an expose of the science of consciousness and how the mind and consciousness isn't limited by space or time. And the others, which we'll get into unpacking each of these, but the other is dealing with the contact that people all over the world have had. And what is the evidence? What's the CE5 evidence and experiences people from all over the world have had? So that'll be one part of the film as well, including all these photos and videos of the encounters we've had. And then another section will be about what I call behind the alien mask. So there's a caricature of the aliens, and just visualize the alien face. It's the caricature you see, and it being a mask, and you pull it off, and there's an old man. There's an old man at the CIA and Pentagon pulling strings to hoax things. So part of it is going to be an expose of why people are afraid and why they should not be afraid. So I think this part of it is very important, because people will not go out under the stars to make contact if they believe they're going to be harmed. So we have to expose the big lie that there's a threat from these civilizations, because we know there is not a threat. And the public, however, won't go out to do contact themselves if they are afraid. So we need to have something in the film that explains why they should not be afraid, and how counterintelligence has hoaxed and created all the fear there is on this subject.
it's a culmination of a lot of work. There must be so many amazing clips that have been hundreds. There are hundreds of amazing photos, videos, and things that we'll only have to view. It's a 2-hour film, so the other part of this film that I didn't mention, which is sort of like the narrative thread that ties it all together, is sort of my own personal story of how a medical doctor like myself got involved at this level. And what happened to me when I was a young man, when I was 18, and I had contact with these ETs and created these CE5 techniques based in higher consciousness. So that will be a big part of the film as well, just so people understand the origins of the CE5 techniques that date back to 1973. This is in the Japan version of the Hidden Truth, Forbidden Knowledge. All that. Oh, cool. Yeah, all that was detailed in this book. Yeah, just showing that for the English-speaking world too. This was the first book that was in Japanese for a long time, and then finally Sirius came out. But so if anyone hasn't read Hidden Truth yet, that's the ground zero for sure. To start with. Well, yes, it's more of a personal story. Yeah, the truth is going to be more mind-blowing than any science fiction film anyone's ever seen. With consciousness and make contact through these techniques. And there's a saying in medicine when you're being trained as a doctor: see one, do one, teach one. It means the first time you see someone do it, the second time you're actually doing it yourself, and then the third time you're teaching someone else to do it. So that's the model for CE5, is that people learn it from somebody or app. They then do it, and then they try to teach other people to do it. But it's very not centralized. It's all very grassroots. And this is really important because they've done studies with people doing remote viewing, which is when you use consciousness to see a remote place with your intuitive mind, or with a random number generator, like at Princeton, where they would have a machine that would generate zeros and ones, and just people would come in and put their mind towards it, intending it to be more ones, and it would shift to be more ones and zeros, statistically significant. And they found that people who do these techniques with consciousness, who are just ordinary people off the street, are actually often as good or better than people who hold themselves up to be so good at it. And I have a philosophy that everyone, because we are humans like the ETs and are conscious and awake, sentient, we all have this ability within us. It's all a natural state for everyone. So what's very important is that everyone can learn to sit quietly and meditate. And as they practice it, they become better, just like any other skill. But everyone has that ability locked within them. It isn't as if somebody can do it, another cannot. So I always tell people it's incorrect to when people try to arrogate to themselves or say, I'm better than you are at this or that. I think everyone has this ability. It's about developing the skill. Obviously, anything that you develop a skill at, you have to practice, including meditation and remote viewing and doing CE5. But everyone has that ability within them, and they should view themselves as being fully capable of doing all of these techniques. You've proposed an amazing middle way, Dr. Greer, which is halfway between the extreme of fear and the fear factor, and then on the other end, idolatry, and making the ETs into some sort of gods. So they, the direct experiences align right between those two, I think, is what I've gathered from your materials and then our experiences here. And then finally the training in May. It's very important people understand that these civilizations are very developed.
both spiritually and materially. However, they certainly do not want to be worshipped or be viewed as gods of some type. They also don't want to be demonized or feared. So yes, it's a balance it's an enlightened balance of understanding that there's one universe and one people, and that at the deep level of the conscious mind there is a singularity, and we are that singularity, all of us, humans and ETs. And yeah, in the training materials, there's guidelines for the contact work. It's I think one of the key words that comes out is almost counterintuitive. It's very simple, but a lot of times we run into so many human error components. We're getting a little deeper now into the applications of it, but there's a couple pages in the training materials that describe the qualities of a working group leader or an ideal working group leader, and those are something, those are extremely high. This connects into like a higher morality too, wouldn't you say? Yes. Well, I mean, I think you don't have to get into the human politics. I mean, look, humans are always going to try to make a ridiculous political ego trip out of everything. What I've tried to do is put the information out that I know is true and hope people act wisely with it. I sort of abhor human political and organizational strife. So I find it counterproductive and unnecessary. And you look at humans, someone in Japan will be very different in many respects culturally than someone from Italy or the Congo in Africa. However, we're all conscious and awake sentient beings. So this is true if you expand that paradigm on a cosmic, infinite level. It's true with humans and extraterrestrial civilizations. There's going to be a lot of diversity and a lot of differences, but we're all conscious and intelligent. And that consciousness is itself been proven scientifically to be a singularity. There's actually only one conscious mind in the cosmos radiating within each person. So I think what we need to really go into here is what is the foundation for contact? And both in terms of the philosophy, but also operationally, the key thing is understanding the nature of consciousness or the nature of the mind. Because after we get all of these free energy technologies and anti-gravity technologies out that should have been out for 60 years or more, the big science of the next 1,000 years or more is going to be the science of consciousness. You see, all ET civilizations that are interstellar have communication technologies that interface directly with coherent thought, clear, intended thought. They interface with their technologies as easily as our cell phones are interfacing with a cell phone tower using radio waves. This is really a key point, and that is, if we're just thinking about communicating with these civilizations using technologies we have in 2019, but we're contacting civilizations that are 100,000 or 1 million or maybe 1 billion years more developed than we are, we're going to be completely lost. So we have to understand the sciences that evolve when you become interstellar that are consciousness-based and thought-based technologies. And when you understand the nature of your own self, your own conscious being, you realize that even though we're very different, we're really all one at the same time. And unfortunately, humans confuse equality with sameness. We don't have to be the same, but we can be equal spiritually. People are very different. Humans are very different from some of these ET civilizations. However, there's a goal, I call it the golden thread that weaves all of us together and all of life together, is this deep understanding and experience of consciousness that is beyond ourselves and beyond space and time, which is that silent state within ourselves. And
deep meditation. Keep in mind, when an interstellar vehicle is going beyond the speed of light, and it is resonantly beyond the speed of matter, space and time, electrons, etc., it's traversing increasingly conscious-based dimensions. Because of this, the spacecraft, as well as everyone on board the spacecraft, are connected into a deeper aspect of reality that is increasingly consciousness-based as opposed to material. However, they have the ability to go from being a solid material object to these other energetic forms that are increasingly like our, for lack of a better word, our astral body or our body of light that we experience in a lucid dream or in a near-death experience. So all the technologies that an interstellar civilization has ranges from material technologies and anti-gravity into these other dimensions that include the world of consciousness and the worlds of so-called astral light that are beyond the speed of conventional light. And this is where people get very confused with some extraterrestrial phenomenon and things from we would call metaphysical, or things from another dimension purely. And we're getting into some deep issues here, but it's very important for people to understand that ET civilizations have the ability to be both physical and material, but then as they resonantly go beyond the speed of light, they're crossing through these other dimensions. That is where people get so confused. And my questions here are referring the enormous amount of pre-programming and front-loading and UFO mythology, even on the positive element. So what about the 50s and 60s period of contact that kind of is very physical, and the craft lands, an ET gets out and you shake their hand? How does that differ or contrast to what we're talking about with the interdimensional stuff? Well, certainly that can happen. We have had, for example, we were at Joshua Tree National Park, and we had a craft fully materialize about 15 feet above us, and fully 3D material. Very close encounter. We have had ET beings in their bodies appear right near our groups and have been touched by them, actually. So that can certainly happen. But you have to understand that it ranges from that experience to the more common experience is that these civilizations, because of security concerns from our military, are going to stay in a more transcendent form, a more trans-dimensional form, which means we have to be educated on all of it. You know, it's really the experience, the non-experience versus experience, and those issues start to get cleared up as you have actual experience of your own. Yes. Well, I want to clarify it. In reality, it's all on a spectrum of reality. In other words, it's everyone wants to put hard lines between material and trans-dimensional and spiritual. In reality, that's not how the universe operates. It's not even how we operate. But our intellect and our Western orientation is to chop everything into pieces. That isn't how the cosmos is constructed. So to be more specific, actually every single human is a conscious quantum holograph and has the entire cosmos and the entirety of creation enfolded within them, within the structure of their own being and their own consciousness, which at its deep level is infinite. So if you understand the reality of your own self, you can certainly understand the reality of these other civilizations. And the differences are actually quite trivial. At this level of enlightened consciousness and spirituality is not only the foundation for peace on Earth, but peace throughout the cosmos.
And it is the number one thing that people should be developing an understanding of and an experience of. And that is that deep meditative state and the understanding that the conscious mind that allows everyone to be awake right now who's hearing my voice, that conscious mind, we think of it as being ours or his or someone else's. It's actually a singularity. It is a singularity. The mind itself is a single infinite field of awareness. It's beautiful. Everyone, I'd like to share something. We just had a 6.9 earthquake outside of LA as we were doing this webinar just about 10 minutes ago. And I got a message, a question come up about that. But yeah, that's speaking of the global field. As I was saying, I felt this big energy shift just about 10 minutes ago. And it looks like we just had a huge earthquake in central Southern California. What city? Ridgecrest. Ridgecrest is where the one happened a couple of days ago, which is in their China Lakes naval facility or weapons lab. The singularity and your comments are, keeping focused on the goal is sort of the essence of connecting, and that's what connected to these higher ETs is so hard for us at times. Well, actually, that's why it shouldn't be hard, because the simplest thing is for people to sit quietly and do nothing and be awake and then become aware of their awareness. And before I was a doctor, I was a meditation teacher. And so what I found is people just need to have an understanding of the nature of mind and then techniques to experience that state of mind and practice it. And then the ETs are very, very interested in people experiencing that state. I'm loving this high vibration here. We're going to go into the next topic. We're covering a lot of different bases here. I have a slide that I show in a lecture that covers some of the core reasons for the cover-up and thumbnails that. And then you were obviously instrumental in revealing the energy component. But we could say if there was 4 core elements of society that oppose the disclosure, 1 would be the military aspect, military-industrial complex. 2, a medical element, and advanced medical technology and healing technologies. And then 3rd would be obviously the energy sector and the petrodollar. 4 being the one that came out in Hidden Truth, that I don't think if your books were not self-published, that this wouldn't have been able to be published, was the whole eschatological element and the religious component, and especially modern quote-unquote cult religions, including the Mormon Church. What is eschatology, and how does it relate to the UFO issue? Well, first of all, I don't think the medical part of it is that critical. I think the macroeconomic and banking financial aspect of the secrecy is much more important than any medical. The medical would be a sideshow. So keep in mind that the reserve currency of the world is the petrodollar. If you bring out these technologies, you don't need petro, you don't need oil. So it is a very large macroeconomic change that the sort of banking empires would not want to see happen. So that is much more critical, and I think more critical even than the military or intelligence community. As for religion per se, I have no problem with the foundations or the origins of any religion. It's what men have done to them to corrupt them. That's the problem. As the philosopher George Santayana said, fanaticism consists of redoubling your effort when you've forgotten your goal. For example, in America, you have about 25% of the population who thinks the world is 6,000 to 10,000 years old, and that humans rode dinosaurs like horses a few thousand years ago. This is, of course, stupidity, and I'm embarrassed to admit that many people in America would have such crazy ideas. But that's one of the problems with religion, is that people who are completely unenlightened spread ridiculous ideas that make a mockery of the teachings of Christ or any other enlightened being. So I think that the problem isn't the
origins of religion, it's what ignorant men have done to them. So specifically, there are fanatics in a number of religions that are always obsessed with how the world's going to end. And what they don't understand, it's not the end of the world, it's the end of one era of human development and the opening of another. So we are at the closing of one era and the opening of another right now. And it's a 500,000 year cycle that is opening and about a 450,000 year cycle closing. So we're in the middle of this 1 million year transition point. And I think that many of the religious fanatics that are involved in the secrecy around UFOs wants to present it as a sort of Armageddon situation because they want their prophecies to come true about the end of the world. It's actually quite disturbing and bizarre to any rational person, but unfortunately they have their own agendas. In 1994, I had a meeting with the Crown Prince of Liechtenstein, Prince Hans Adam von Liechtenstein, where he explained to me the reason he and others were funding the abduction groups in the United States and elsewhere was so that the public would hate the aliens enough to go to an interplanetary war so that the end of the world would happen, so that Christ would return. So when he told me this, I was, gobsmacked. I mean, I could not believe it. But this I found is a very common fanatical view within some of these secret cults. One of the reasons the ETs remain usually behind the scene is that they're waiting for enough humans to become peaceful and enlightened to justify more open contact, which is, I've calculated, we need about 1% of the world population doing what we're doing, which would be around 75 million people. So in Japan, you have 120 million people. You would only need 1.2 million people to be aware of these issues and be in a state of meditation and contact, and it would shift the entire country. So, and it does this, if you look at the studies in consciousness and quantum physics, when you have about 1% of the population who begin to do something very positive, it automatically shifts the other 99%. It's the fact that, this weight is so enormous that even when we have our positive experience, that trying to, at times when you try and share that with others, they think you've had a religious experience or you're stepping on their religious toes, So regarding like the earth changes, the question came in just in response to this earthquake in California. And obviously we're shaking all the time here, and Japan is at the meeting of the four major tectonic plates of the earth. Do you have any comments how with your connections with Gaia, or I know you've had visions of the different timelines of the future. How do you feel about this changing of one era? There are going to be shifts that might be physical too, right? Well, there's a wonderful saying attributed to Asia that goes, unless we change directions, we're likely to end up where we're going. So people need to understand we are about 100 years past the time when we should have had world peace and also free energy and no pollution and no poverty. So if we continue on the path we're on, then things are only going to get worse. So I left my medical career as an emergency doctor because I viewed the state of the world as in a greater emergency than even what I saw in the emergency room. And this includes the earth, which is a conscious living being, and our civilization. So it's very important that we understand that a peaceful disclosure that we're not alone in the universe and bringing out these technologies, but also, most importantly, people in consciousness making contact in small groups with these ETs is something that is critical.
for now, and also you're going to see in the future, it's going to be very critical, because if we continue to have global instability, geophysically, climate, etc., it could get to a situation that is so bad that these ET civilizations will need to have people in each community here on Earth to be cooperatively working with them. So certainly in Japan, there should be very conscious and dedicated CE5 contact teams in every community. Perhaps when this next film is out, we could do a premiere in Japan. Yes, we'd love to have you in 2020 along with the Olympics too. Yeah, it's a great year to come. If it's okay, I'd like to share a couple of these videos we have on standby. It's sort of like we've almost tasted the future here, and this is simply to inform, not to alarm, but the Japanese coherence level, how everyone is so they learn group behavior, and their society is intrinsically less egocentric and more of a group mind in both positive and negative ways. The fact that it seems like someone's afraid of them waking up too fast because the global impact it would have. So we've experienced just enormous, unbelievable interference, especially on the mass media level, where this topic was in the graveyard. It was completely inactive when we started J-City, then have gone up to seeing very direct checkpoints and counter activity related to especially releasing your information. So one of those things is a brand new topic with these very advanced drones. I'm going to share the screen now. And we have an amazing video here donated by a person in Okinawa right next to, I believe it was the Kadena Air Force Base. And here's a picture of the base and their view from they're right up against the base. And that's Okinawa here, the Hawaii of Japan. Here's the ocean right here. And then they gave us this amazing video of what looks to be some sort of light display in maneuvers. Here we go. So there's a string of lights. It's not in a V, but it's in a curve here in the center of the screen. There's a helicopter right here in viewing the event right above the base. And then all of a sudden, a second line starts to appear above them. And so immediately they say it's a UFO. And so you'll see this, again, a second string of lines appearing very mechanically. When you start to see the ET craft, you notice the difference in the luminosity and the quality of light. And it's just this demonstration. They're testing these craft, I believe. And why this video is so special is because no one in the media picked it up. So here and there in our research, we've seen these objects. And one of the clips we got was also from Thailand. And you've seen these. They look like, they almost ironically look like a CSETI logo, where they have these three globes. You can see, can you see the screen here? They have these string of balls connected by some sort of wire. And they've used these technologies to deep six our CE5 efforts here with sort of inactive ex-Skywatchers and sort of people who the media have used who were in the bullpen. And then at times they'll use them to kind of what I maybe could call cannonballing and blow out the real effort out of the water. I'd like to hear your response. And also, there's that document that you mentioned where they're using amateur astronomers and skywatchers to kind of spread the gospel, as it said. And this is a sort of another layer in that same old theme, with new tools, new toys. Well, this has been going on. The document you're referring to dates from the 1950s. And we know that counterintelligence has hoaxed events in order to divert people, like a DDT, from actual ET events, or to confuse the picture, just make people very confused. So you have to be very educated on all of these subjects to go out
and do what we're doing so you can tell the difference between something that is being staged by humans versus something that's actually extraterrestrial. One of the key things to keep in mind is the actual ET craft and beings are able to interface with coherent thought, meaning very directed, clear thought from an expanded state of consciousness, and will interact with it. And this is very distinct from just some machine that may be up in the sky that may or may not be ET. It could very well be human. So keep in mind that an extraterrestrial object and the contact we do is very interactive with the thought and conscious field, because that is the main way that they are communicating across distances where the speed of light is too slow. And I'll just, for everyone, just show real quickly how the Starlink looked at Oracle there. That was, luckily we had the charts on hand, because that would have, it was fooling me for the first second there. But we had an ET craft crossover at first, and that's what kind of, say here's the craft coming across. Suddenly, here's the line, a string of pearls, what I thought was a flotilla. Could you see that with the naked eye, Dr. Rear? Yes. Yeah. 60台の衛星がバラバラに起動していくけど、打ち上げてからすぐに一直線に軌道に入ってますから、これは非常に珍しい光景だったね。Yeah, I was happy that we confirmed that, but it was disappointing because that looked like the mothership about to land. Well, I knew the week before Elon Musk, SpaceX, had released 60 satellites off of one rocket, and they were in a formation. And it's very important for this reason that you go out with a app on your iPad or phone that shows all the satellites that are up in the sky, so you don't get confused by this sort of phenomenon. These things are not always coincidences that happen on the first night of a CE5. Like, that's the level that you're operating, and this work is threatening them. Well, this is exactly why it's very important that everyone listening understand how important the CE5film.com is right now. We need to have millions of people who create a shift in consciousness, a morphogenic field shift that moves our civilization forward. And quite frankly, I'm never doing anything without the intelligence community tracking my every movement and what I'm doing and where I am. So unfortunately for myself, I don't have the freedom of anonymity, which millions of people doing this on their own can have. So I think it's very important that people do this. And at this point in my life, you read between the lines of what I've been doing. There's certainly no way I'm going to go anywhere and do anything without it being monitored. It's very important also that people understand that when a group of people get together to do this, and they are centered in this conscious space that is very deep and universal, it's like a magnet that attracts the ETs to you, because they want to connect with awake, enlightened people, not violent and, let's say, ignorant people. So this is a really key thing. It's not only an operating system for remote viewing and contact, it's also what the ETs are looking for within us as people who are ready for contact. I always point out to people that what we are all doing is very important, but I am not important. And I tell people the story of being very poor growing up in the South of the United States. And when I had this contact experience when I was 18, the ETs didn't care that I was poor and from a very poor, impoverished family in the South. They cared that I understood consciousness and that I was doing it and was in a state of deep consciousness that they knew I could relate to them from in a universal way.
So that's what they're looking for. They don't care if you're rich or poor, medical doctor or a mechanic. They care about your state of consciousness and what's in your intention and your heart. Thank you. And tomorrow is a global CE5. So today we've all gathered, and this is another great foundational step towards the next wave of this film and what's going to come after it next year. And could you describe what the global CE5 is? Yes, well, we've been doing this for a few years, where we pick one day a month. It's usually the first Saturday of each month, and everyone is linked up globally doing CE5. And hopefully in the future, when millions of people see this next film, we'll have millions of people doing it, because it creates a force of change that's very powerful all over the world and in fact throughout the cosmos, when people are doing things together in a positive way. So once a month, we have a night where we encourage people to go out with their team, 2 or 3 or 4 or 5 people, doesn't matter, and do the CE5 contact. And even though you may not know that there are thousands of other people doing it, they are, and it creates this huge force in consciousness for change in a very positive way. Just to circle back on the Earth element, in the question we received from a viewer regards the philosophy of leaving Earth. And I just watched a show hosted by Will Smith, the National Geographic series on Netflix, where he and the astronauts were going on and on about how we're going to leave Earth and colonize Mars, and we need a backup civilization and all this stuff. The effort to ditch Gaia. As a closing question, how do you feel about that? Well, I think it's very important for people to understand that these civilizations are not interested in humans going out into space very far at all until we become civilized. At least a level 1 civilization, as it's called, a Michikaku, where we are not fighting, we are in balance with nature, we are not destroying our biosphere. So the entry ticket to being able to do what these folks are talking about is that we become minimally civilized. Right now, we're not a civilization at all. We're living in a state of complete chaos. And we have not established a peaceful planet. We have not established a sustainable, environmentally sustainable planet. We have to do that before we will be welcomed to go traversing far away out into space. I think also it's important to realize that the ETs are not here to do this for us. They are here to assist in a secondary way. They're here to observe, but the children of Earth have to take the lead in fixing the mess we've made on this planet. Excellent. Okay, great. Thank you. We're nearing the top of the hour here. Any closing remarks, Dr. Greer? So I think in what I'd like to say in closing is I really appreciate you and everyone in Japan who are working on this. I hope everyone there will continue to do CE5 and learn and practice, because together in numbers, we are more powerful than alone. And we are 2 people who are united in a great effort are 10 times more powerful than 1 person. I'd like to thank our translator. I know it's very hard doing the translation. Round of applause for Yasu. He does an amazing job. Yes, it's wonderful. Yeah. And thank you, Greg, for everything you've been doing in Japan all these years. And it was great finally meeting you this year after all the time you've been doing this. And yes, I hope I can meet more of the folks in Japan. And maybe someday if you can get a UFO to fly me to Japan, I'll come. Yes. Yeah, well, then we'd love to have you come. And we will continue to try and localize all the stuff coming out. And all right. God bless you all. Okay. Yes, thank you. Thank you very much, Dr. Gray. Dr. Greer, thank you. Thank you. Okay, we're about to finish. Thank you. Signing off, J City, Greg Sullivan. Thank you.
And again, I want to thank everyone just joining us who have contributed to this project. We have about 4,000 supporters and donors for the crowdfunding effort at ce5film.com, and people who want to continue to help us. The movie obviously is finished and out, but the campaign to get it out to the public is just starting. And the more resources we have to get the word out, we want to hit that 1% effect, the Maharishi effect it's been called, where 1% of the public is meditating, making contact, and it pulls our whole civilization in this good future direction. What I call looking past the chasm of chaos we're in into the other side of going into the future a few years, where our civilization is a peaceful interstellar civilization with free energy technologies and the end of poverty, the end of war, and the end of disease. I mean, we're here in this COVID-19 situation, but all the technologies we need to have that society are actually already in existence. They're just classified. But what we need to do to make this disclosure happen is to have masses of people making contact peacefully, which would then, by the leadership of the masses, change the consciousness of everyone on the planet that makes this new civilization an inevitable reality. One of the things that goes along with this movie, for those of you just joining us, we've just released a brand new app that you can get on your app stores called the CE5 Contact app. So CE5 Contact, you just put that into your search on your iTunes or Google store. And that app has a way that you can network and link up with other people in your area, or when you're traveling, when we're allowed to travel next, wherever you're going, to do CE5 with other like-minded souls under the stars. And it has a whole training program in it for meditation, remote viewing, the CE5 protocols to make contact. All of that is in the app. And I think it's a great educational tool. And a big shout out to Josh Gordon, who headed up that effort as a volunteer on our behalf. I also want to thank Justice Campbell, who did the whole crowdfunding website and management of that. We've just sent out 4,000 codes so that everyone who donated to the film can get a copy of it. Some people were just going to get a rental view of it, and we've decided to let everyone have an actual download digital copy of it. So everyone who contributed should be getting those today in your email. And so I hope you'll have a chance to see the film very soon. So let's get right on into it. Joe, I'd like to take your perspective that you have, because you head up a group called Collective Evolution. It's about the evolution of our people, and what your take on the film is, and about the whole concept of CE5 and making contact. For sure. I mean, there's a number of spots we can start with this. I'm going to go with an analogy that I've tried to share with a lot of people as the interest in extraterrestrial, or you could even just say, UFO interest, what's going on with the disclosure of that. It's obviously increased over time. And, I sense that when we're talking about consciousness, a lot of times people start to get this feeling within, and we saw this a lot through our work where, we communicate with people and they're like, I just have this feeling within me that, everyday life is just not doing it for me anymore. I'm seeking more. I'm looking for more. I feel like there's more out there. And that search comes from this inkling within ourselves that it's time for this massive change, this massive shift in consciousness that's happening on our planet right now, that we're being pushed to follow the more we feel that inkling. And that inkling is connected to the UFO phenomenon, or, making contact with extraterrestrials, in the sense that, and the analogy I use, and I want to set it up contextually just by saying, so much of what you talk about in the film, and so much of what you've been sharing even recently, actually your message has been pretty clear throughout the entire time you've been sharing it, but it's that these extraterrestrials are peaceful. Right. And so keeping that in mind, keeping the peacefulness in mind as we go through this analogy, imagine you had, humans in North America, right? So whether you want to say that they were the natives living at the time, and all of a sudden a boat of Europeans comes across the water. And as soon as they come in contact, now let's remember peace, right? They have the opportunity to exchange languages, ideas,
technologies, everything that they've had in their respective areas prior to knowing that each other had existed, right? And that introduction creates an expansion of both sets of civilizations, regardless of whether one was advanced more than another, because you're sharing so much about, what has been going on uniquely to each civilization. And that same analogy is absolutely what humanity is going through at this time as we're shifting our consciousness. We're becoming, that inkling is leading us to this interest in the extraterrestrial phenomenon, because we know deep down within our consciousness, beyond the conscious mind, beyond the subconscious mind, but down into that deeper knowing of who we truly are, that contact with extraterrestrials is the next step of our human evolution. Not just from the standpoint of consciousness and awakening to the galactic family that's always been there, but to the reality that it will also, as you said, technologically begin to change and solve so many aspects of our civilization that I think if we look around, we do kind of need at this point, or that you could say we're at least ready for. Yeah. And so long overdue. Absolutely. And so this CE5 protocol, and why I think this is such a perfect time for this film, is because this is how we begin to actually practice and bring about that peace that is necessary for that step of engaging with our galactic family, if you want to call it that way, right? If we need to bring peace to the table, here's the method to which we can actually do that. And of course, with that method comes having to unlock the deeper aspects of who we truly are. And when you start to tap into that, you start to realize we are peace at our core. We are love at our core. And so this is personally why I'm excited so much about this time and about these protocols, is we are literally going to have people practicing peace, practicing contact from a standpoint that's actually going to move this civilization forward in a big way. Yes, and that's the whole concept of when you have enough people doing something, the whole concept of a morphogenic field, Rupert Sheldrake's morphogenic field, sort of 100th monkey effect, which has also been called that 1% meditation effect. A certain number of people, but a very small number, 1% of the population, could be less, doing something in meditation, but with intent and purpose. It isn't, if you have 10 people, it's 10 times, it's additively 1 through 10, it's exponential. So there's an exponential growth in the effect that it has in the physical world, in the psychological, political, social world. So this is the power of meditative states, prayer states, discovering inner consciousness, because it has an effect that they've documented that really transforms even the natural order of things. They've done experiments with, I love the experiments that they did with the photons, where they would fire a photon towards an opening, and they would change the opening, move where the opening was, but the photons precognitively picked up the thought of the person doing the experiment and adjusted its course. So this means that everything that exists, down to the photon, down to all matter, space, time, other dimensions, the sort of fabric of it is consciousness. And it's this field of awareness. And when we experience that and we get into a state of, I call it the unitive state, the state of oneness. And that state of oneness creates a beautiful capability for us to then go beyond the differences, the division, and while remaining our own unique creations that each person is, we become one with, whether it's the earth or with one another or with a distant star system. And so that's why, one of the things that I have found is that we cannot evolve as a people remaining in the consciousness of separation. Right. That's what's gotten us here. So the solution to that, as Einstein said, no problem's been solved at the level of consciousness that created it. Where we are as a people right now is at the level of separateness and division has overwhelmed our sense of ineffable conscious oneness. And that when we go into meditation, we can reach that. And therefore,
nothing out there is, quote, alien. That's why I don't like the word alien. I use the word ET. Nothing is alien. Everything is emanating from this field of oneness. And therefore, you're not going to do your default position of anything I don't understand or control, I'm going to kill it. See, that's what the military is. If we don't understand it, we're going to shoot at it. Shoot first, ask questions later. And I remember years ago talking to a naval intelligence guy who approached me after I gave a presentation. This was back in the 90s. He waited at the back of the room. And after everyone left, he came up to me and he said, are you aware that we have weapon systems that are targeting these spacecraft as they get near Earth or as they're discovered and emerge out of trans-dimensional space-time? I said, yes, I'm aware of that. I said, but what's really behind that? He says, you have to understand the consciousness of the people in control of those systems. Mm-hmm. Their attitude is, this is my planet, not yours. Unless you're here and we want you here, we're going to kill you because you've stepped onto my property. Yeah. It's like, I said, is it really that primitive? He says, yes. It's like a pissing contest on a cosmic level, excuse me. So this was probably back in the mid 1990s. And I had this sort of realization that there is this sort of atavistic, incredibly primitive sort of reaction to otherness that has held humanity back. And of course, as a child of the South with racism and going through the whole period of out of Jim Crow into where we are now from the 50s and 60s on, you realize that there's just another thing that keeps getting presented. And so I think that the people who control the secrecy on this want everyone to view this as alien mm-hmm. and as a threat, because if they can position it that way and create that narrative, they will trigger what is latent within human experience to be distrustful and prejudiced and engage in separation and violence with anything that's not identical to us, not part of our tribe. So this is like the dysfunction of tribalism on a cosmic scale. Yeah. But the solution to that, as I see it, is that we collectively evolve into conscious beings that understand that while we are all different and there are distinctions that are perfectly legitimate, that there is this beautiful golden thread of pure consciousness that is infinite, unbounded in space and time, that weaves all of us together in the fabric of existence. And that is what we need to really connect to in order to get to the next level of human evolution. Absolutely. And the one thing that's beautiful about practicing, whether it's the meditations, whether it's the CE5, whatever it might be, that allows us to connect to that unified field in that state of being within ourselves is, and, for those that may not have practiced this, that you can even ask yourself this question when you do get into that state of being is, is this feeling like my natural state, right? When you're actually in that state of being, you start to recognize, actually, this feels more like what feels normal to me. And that other aspect of life, when I'm in the mind or when I'm in this separate consciousness, when I'm in this state of being where, I'm seeing everybody as separate to me, I'm identifying so much with the material, right? And with the way life has been passed forward to us, how we should live, go to work and, just care about money and being the best and wanting up people and all this sort of stuff. It feels very unnatural in a sense when you begin to have a frame of reference to say, oh, what exactly is the difference? And the beauty there becomes, if you have the meditation experience and you see what that natural state feels like and you come out of it, you're then faced with the reality, oh, well, when I'm out of it and I'm moving through my everyday life and notice the difference, how do I bring that state of consciousness into my everyday state of being, right? How do I now act from that natural state in everyday life? And this is where the sort of the deprogramming, if you want to call it that, of the culture, of the consciousness, of everything that has been, sort of, you could say, pushed onto us over the course of time. That's where that starts to unravel. And you said it just a second ago when you were talking about, the state of consciousness of the leaders that are making the decisions to, shoot first and ask questions later and so forth. It comes from this separate, very material attack type consciousness. And
one thing that we do with our work is we try and help people recognize, both through information but through spiritual experience, that this journey of sort of deprogramming is about realizing that what state of consciousness created all of the things that we see in our physical world that we don't fully resonate with, right? And when we start to understand that, we start to realize that by no longer staying in that state of consciousness and instead bringing forth this other natural state that we feel when we're in the meditative state, when we bring that forth and we hold on to that, we hold that space, we start creating our world completely differently, from a completely different state of consciousness. And I think, again, going back to it, it's like, this is why the practice, for so many years, it was, information, like know the facts. And that's still very useful for a lot of people, because we're all in different stages in our journey. But again, perfect timing for this film is now. It's really about practice. Let's get this state of being, this new state of consciousness. Let's lock it in. Let's hold that energy and let's bring that into our everyday life as best we can on a regular basis. And notice when you do something out of that separate, disconnected state of consciousness, and just observe it and see it, and choose to move back to a different state. And I think that's again, a beautiful time for this, especially with this pandemic going on. Right. Well, a lot of people think it's either or, that you're either in a state of transcendent consciousness, samadhi, or you're in your normal state, and that never the twain shall meet. In reality, regular meditation and then practicing, in this case, under the stars, connecting with the infinite cosmos and making contact, you learn that you can be in this sense of beautiful, ineffable oneness and expanded infinite consciousness, even while you're looking at the sky, even while you're communicating with an extraterrestrial being. And so with practice, this sort of duality of inner, outer, separate oneness, that begins to harmonize, where you can be in your own identity as an individual person, which we all are, but also be connected to that infinite aspect of ourselves. And that's what's called cosmic consciousness, that begins to evolve, where you, with practice of meditation, but also in your life afterwards, after the meditation, you begin to stay connected to that aspect that's unbounded and infinite. So what we're doing with CE5, interestingly, is a protocoling cosmic consciousness practice, because we're going into meditation. We're experiencing deep, quiet, calm mind. Then we're using consciousness to remote view and see where these ET civilizations or spacecraft may be. And I'll remind people, they may be way out in space, but they may be underneath the ground you're sitting on, dematerialized and come up, or in the atmosphere around you and be shifted beyond the speed of light, where they're resonating beyond this space-time into another dimension and back and forth that your eyes don't see. In fact, that's most of the time, frankly. And so you have that experience where you then are functioning after the initial meditation, and the contact that you've done, where you've invited them. I don't like the word call them down, because it's sort of insulting, as if they're, a dog on a leash that you're calling. I mean, I think the lexicon, the words we use are important. We are inviting them as ambassadors of the children of Earth to make contact with us for peaceful purposes, as ambassadors to them. But then when we are in that space, let's say philosophically, and we've understood and begun to practice meditation, then you're actually practicing consciousness while a spacecraft appears. Now, the real trick is having people remain somewhat centered in that calm state when an interstellar vehicle approaches or a being approaches in your circle, like some of the photos that are in this documentary, Close Encounters of the Fifth Kind. We have had other events happen where we're in deep meditation and an object materializes in the middle of the circle and bursts out a light so bright that through your eyes, with your eyelids closed, you can actually see the veins of your eye, and everyone is permeated with this cosmic light that is unbelievably powerful, but it's from an ET civilization connecting with us energetically. So there's all kinds of beautiful experiences we have.
But in that state, can you then say, oh my God, this happened. Now can I connect to that inner calm ocean of quiet mind and then take it a little further, where then they are going to feel safe. And let me talk about this from the point of view of ETs, because we're always so absorbed with our own stuff. From their perspective, we're viewed right now as a potentially wonderful planet. The key operative word, potentially. They're very, very dysfunctional right now. We're destroying the biosphere. We're armed to the teeth with weapons of mass destruction. We have the Space Force. We're putting killer weapons on satellites. For decades, since the 40s, we've been targeting ET craft and downing them. So we're viewed as a hostile planet. Everyone's always asking me, aren't you worried about the hostility of the ETs? I go, no. If you want to know where the hostility is, go get a mirror and look in it. It's humans. So we have to show a face to these civilizations that says we're willing to evolve beyond a bunch of marauding primates clubbing each other over the head, first with clubs and then with muskets and then with nuclear weapons. Now we need to get to a point where we realize that we have to evolve beyond separateness and tribalism, but we can't replace global tribalism, whether it's the Cold War or racial conflict or economic system conflict, with an interplanetary conflict, which is what the intelligence community would like for us to believe, mostly being pushed out through mouthpieces in the media, entertainment worlds, and frankly, the UFO subculture that is filled with this kind of imagery and thinking. So I think we have to begin to leave that behind and just say, okay, why don't we just all get together and go out under the stars, meditate, and in a pure-hearted way, invite these civilizations to interact with us in whatever way it's safe and appropriate for that time and place. Because who knows what's around in terms of military. And they will. But you have to approach it with this sort of optimism, affirmation that this can happen, but we're doing it for this very specific, clear purpose. We're not doing it for any selfish reason. We're doing it because we genuinely want to reach out to these civilizations and develop a relationship. So that's why, CE5 means Close Encounters of the Fifth Kind, which is humans evolving to where they are initiating the contact, not just passively watch it go by, like flying in the sky, where you're actively engaging the interstellar civilizations, but with the understanding that you're dealing with civilizations that are 10 to the 6th to 10 to the 9th, hundreds of thousands to a billion years more advanced than we are technologically, and that they can appear in all kinds of amazing, beautiful ways. And so we have to keep a very open mind about how the ET presence may manifest, because there's all kinds of, we don't have time to go into all the kind of wonderful and sometimes the bizarre ways that ETs manifest, but we have to be open to it. But the way that we can be having that experience and not be freaked out, people ask me, don't you kind of get afraid? I said, I always recall that it's a bit like the concept of the Shambhala warrior, the spirit warrior. That doesn't mean you're violent. It means that you're centered in this infinite field of consciousness. And that is where you are most awake and is active. Yeah. And therefore, you're not going to be afraid. You're not going to feel insecure. You're not going to feel separate. You're not going to feel they're alien. So it doesn't matter what they look like, how human-like or unhuman-like. We can be in that state. And so the true state of being an ambassador to the universe is being true to our deepest, most profound aspect of our conscious spirit. Yeah, absolutely. The fear question that people often ask, they're initially asking that question, will I be afraid? Yeah. And they're already in the disconnected state of consciousness, so to speak, right? But I do have a question for you about an experience actually I had a long time ago. That I saw a particular craft and I wanted to get your take on it. But we've been practicing different CE5 type experiences for about 11 or almost 12 years now. And we've done groups where we have say 5 to
7 of us, and there's been times where it's the group is really great in a really awesome state, and we've seen 13, 14 craft just sort of moving around, just fluttering, doing different things, but everybody stays really calm, and the longer the experience will sort of go on. I've had times where there's just a couple of us, and we're looking out over the water. For some reason, when I'm over a large body of water, the experiences are a little stronger. I'm not sure if you've had that experience, but it happens a lot with us. And you're almost communicating with, you almost connect with this. It's hard to explain without losing it in human sort of words, so to speak, but it's almost like a play. You're playing as the craft moves, and you're connecting in a consciousness, and it's just moving back and forth. Right. And those experiences had a very specific feeling, a very sort of beautiful, connected, calm feeling. However, I did have one experience, and this was the one time I saw a craft that, still to this day, I'm like, when I think about that craft. And because you mentioned military just earlier, and I wonder, because me and my friend, we were sitting, and we weren't in a state where we were like, beautifully within ourselves. We were just kind of just going about our day. And Sure. We were out over the water, we were talking, and I was like, imagine like we just looked up and saw a craft right now. Sure enough, we look up through the sunroof, and here comes this triangle looking craft. That was, when you're a kid and you draw something in pencil crayon and you do a dark outline and then you shade it lightly with that color. That's how it looked. It was a triangle craft that looked like it was gray, but it had like shaded red over the whole thing. And it came around in this really quick, perfectly great turn around like a dime. And then it just shot up and was gone. And when I was reflecting on the experience, I was like, we were just mucking around, and we're like, let's see a craft. And I see this craft, and it just didn't have the same feeling as other times that we had done CE5. Have you seen craft like that, or do you have any particular take on whether or not that could have been maybe a different type of experience? Well, it probably was one that picked up on your intention and just wanted to show you, yeah, we can. Right. But the closer they are, and with this said, there are U.S. and Canadian classified anti-gravity craft that are triangular and also typical disc and other shapes. If it's a man-made anti-grav, looks like a flying saucer or a triangle, you're going to see structure on it if it's close enough. Now, if it's not close enough to see if there are seams and rivets and parts, then you can't make a judgment. But usually it's something that's interactive with consciousness, is that they may be just wanting to just do a quick, this works. And then, because they might have been in the area doing something else. This may have been a reconnaissance craft looking at security things, or doing experiments with various life forms where they're trying to see how much we're damaging the biosphere, where they're doing scientific sampling. There are a lot of missions out there that the ETs are doing that we don't have time to go into. But I was on the Outer Banks of North Carolina just with a friend. I was laying out under the stars. We weren't doing the CE5 protocols per se, but we were talking about this issue in consciousness. And as soon as I started talking about conscious contact and that we can do that, this object appeared, went right across the Milky Way galaxy. There was also, it was like this living organism. It was like a living spherical object that had this reddish color on it that was going from northeast to the southwest, right over us. But it was there, but it was what that was to me was that it was a very sudden event that was affirming to this person I was teaching about this, that in fact this can happen. It was like they were really synced up. So a lot of times these cool CE5 events happen rather extemporaneously once you get plugged in to let's call it the cosmic consciousness network. It's really cool. Yeah, it is. And it's interesting you mentioned too about the reconnaissance missions and so forth. Where we were was actually no more than probably a few football fields, 4 or 5 football fields away from the nuclear plant. That was powering the whole city. That's it. I can tell you, I mean, that is one of the absolute
unstable earthquake faults, unstable ring of fire volcanoes, anything that's a nuclear asset or space asset. Yeah. These interstellar civilizations are watching and monitoring because they know how fundamentally dangerous they are. Right. And that if something goes wrong, it could be an existential threat to life in that area, or if it's a big enough problem on Earth. So this is a very well-known thing. So I think maybe there was one that was shifted into another dimension nearby. They picked up on what you were saying and just did something to say, yeah, we can do that, and then went back to their business. Yeah. And interestingly enough, maybe I'm reading too much, but that's my sense of it. But No. that may have been an ET craft that was actually doing a very specific, say, surveillance on a potentially dangerous, because these nuclear power plants are basically pre-positioned weapons of mass destruction if something goes wrong. If you doubt it, go look at Fukushima, right? And here we are 100 years into an era where we should have had free energy, 0 point energy, and we're still doing stuff that if something goes wrong, it kills all life around it and causes people to have cancer for dozens of years. So I know that this is something these civilizations are frankly appalled by, but are also monitoring for our own safety. Yeah, for sure. And interestingly, that experience was about 12 and a half years ago. And it was the first time that I had ever even seen a craft like very, so clearly. And that sighting is what ignited, because I'd always been interested in UFOs as a kid and ETs and all that sort of stuff, but I had never had that. And then once I had that sighting, that actually kickstarted everything from, non-local communication. I don't like to say channeling, but just non-local communication with extraterrestrials, as well as seeing more craft and partaking in that in a completely different method. So it definitely had an impact. That's so cool. Well, look, I can't believe it. We're out of time, and I need to move on to this next segment and take a break. I want to thank you, Joe, for being in the CE5 movie, Close Encounters of the Fifth Kind. And thank you for helping get the word out through your great site, Collective Evolution. And we're going to weave together a big global network and mass consciousness to create a new world. As the ET said to Colonel Corso, we can make a new world, and it's time for us to do it. Absolutely. Thank you so much for your help. Yes, thank you. And appreciate you making this film and allowing me to be part of it and all that sort of stuff. I think it's a beautiful time for it. And it's great to see that after all this time, this message is really, you're getting this out there in such a big way. So thank you. All right. Thank you. We'll see everyone at 9 o'clock for our mass meditation. Thank you.
And again, I want to thank Hello, everyone. This is Dr. Stephen Greer. I'm here with Jimmy Church. We're doing a special event for Disclosure Fest, and Adrian, who couldn't get on the YouTube link with us apparently, but Jimmy and I are going to just take it from here. Hi, Jimmy. How you doing, Doctor? We're Everything good? Yep. You look great. Thank you. That's half of it. You know, Vin Bacon. This is an exciting live stream for everybody, and I want to thank everybody who has clicked in, because if you have arrived here and you have clicked in, you're a light worker, you're in search of disclosure, you're wanting knowledge, and you are certainly following Dr. Greer and myself over the years. So welcome to everybody that is here today. I'm your host, Jimmy Church. I am the host of Fade to Black, and of course, fill-in host over at Coast to Coast AM. Dr. Greer has been my guest many times on both programs, including, I guess, last week we did Coast to Coast together. Yes, we did. And it was another great show. And I want to get a couple of things out of the way, because I want to get straight to chatting with Dr. Greer today in his new film, Close Encounters of the Fifth Kind. First off, the Disclosure Fest event that we have been doing for the last 3 or 4 years here in Los Angeles has grown to one of the biggest events in the country. Last year, we had 20,000 attendees. Great. It's at the Los Angeles Historic Park in downtown LA. This year, because of the worldwide crisis that is going on, we are still scheduled by the state of California and the city of Los Angeles to go on June 20th. On that Saturday. Very excited about that. If we have to push back the date, we will let you know here via this live stream, Fade to Black, Coast to Coast, and of course over at disclosurefest.org. Hopefully we'll be able to be there. I'm planning, if they let us, that I would be at that event if it's at a time. I predict you'll have to do it in July or August, because June is probably going to be too soon for a big mass event. But I've talked to Adrian, and so it looks like I might be able to be on stage there, and we'll have a screening of the movie, and we'll do a mass meditation there as well. I want everybody to know that you can go to disclosurefest.org for all of the scheduling information and any announcements and all of our initiatives, and of course to donate for all of our projects that we have going on in Los Angeles. We will have our Fade to Black stage there again this year, Disclosure Fest, and of course Dr. Greer will be one of our featured speakers and presenters, and I'm very excited about that. So let's move forward. The film last week. Well, okay, let's back up. 2 weeks ago, we were supposed to attend your premiere here in Los Angeles. Right. We know that didn't happen, but and has been rescheduled, and I look forward to that. I was at your last premiere here, same theater at the Regal in downtown LA. And when you have that many people, Dr. Greer, show up for knowledge in pursuit to see a new film of yours like that, it's got to make you feel pretty good. But it also lets you know that you have the support of the community, and that place was packed to the rafters. Right. Sorry that we didn't get to do it this year. I look forward to it. But what does that say to you when you have that kind of support from the public? Well, I think people are ready. What that says to me is the planet is ready and has been ready to move forward with this. And, when I founded the Disclosure Movement, which, of course, that conference that you're referring to is named after, that was an outgrowth, accidentally, as I mentioned to you, of the CE5 initiative, Close Encounters of the Fifth Kind, which is what this documentary is about.
But what it says is that it's long overdue. The public wants to know what the truth is, but they also want to do something that makes a change. It isn't just, I think for a lot of people, they're tired of the whole sitting around in a conference routine. I think what my focus has always been is a call to action to do something, whether it was the Disclosure Project and bringing out top secret military people and moving that information to the public, or organizing the public to make direct contact with these civilizations, because we need to be able to make direct contact and bypass the government. I call this cosmic civil disobedience on a very large scale, where we sort of get out of our homes and out in front of TVs and smartphones and computers and actually go out under the stars together and learn the techniques of remote viewing and the CE5 initiative, the Close Encounters of the Fifth Kind initiative, make contact and let these civilizations know that there are people here on this planet who are peaceful, who are enlightened, who want to have contact with them for a better purpose than a military agenda or a materialistic agenda, let's say. And that's what's been lacking. If you look at the last 70 years of the so-called UFO subject, the big problem has always been we're always pursuing this, at least officially, in a covert way that's focusing almost exclusively on a military view of it, an us versus them view of it, or a materialistic view. And that is, gee, let's see if we can shoot these aircraft down that are from other star systems, figure out how they work, and make another better secret weapon for Lockheed Skunk Works or my uncle's company, Northrop Grumman, or whoever. So I think we really are needing to find, what I'm sensing is that more than half the public believe we're not alone in the universe. It's something like 60%. 43% of Americans think we're currently being visited. It's a big number. It's like 150 million people. So what people don't know is what's really behind the secrecy. And so what? It's like, so what? What are we going to do about it? And what I've always tried to focus on, here's what we can do about it. We can take disclosure into our hands, not expect the government, but we also can take interplanetary diplomacy into our hands. In other words, having met with UN Secretary General and foreign ministries and people in government all over the world, there isn't a program of peaceful, open contact between the human species and these other species. We've always just been reactive. And so this is where this next documentary, Close Encounters of the Fifth Kind, is the next thing that we have to do. Let me jump in right there, if I may. Sirius and Unacknowledged both broke ground, and they were not only accepted, but some of the most widely viewed documentaries, not only on the subject of any documentary in history. Now, Close Encounters of a Fifth Kind is out. It is a whole new dynamic. It's a dynamic in visuals. Both you and the director, Michael Mazzola, attended to not only the editing and a big production feel to it, right, but you've got new material here that has never been presented before. And I think that's more important than anything when you're reaching out to an audience that is beyond our community, right? Well, it actually also, it only shows you what's happened in making direct contact over the last 30 years. This is 2020 is the 30th anniversary of the CE5 initiative when I founded it in 1990. Right. And we have around 100,000 people around the world doing it. And what we're trying to do is get somewhere on the order of 70 or 80 million people. Why? Because 1% of the world's population. And when you look at the movie, we go through an explanation of how important that critical mass is, that when people are in mass consciousness kind of woven together and they intend to do something, it changes the dynamic of the other 99%. So instead of the 1% elite that are running the world into the ground, let's talk about the 1% of people who can put their focus on enlightenment and contact
and creating a new civilization on this planet. And that to me is what's really exciting. And that's the reason I actually left my medical career, is to do this. The whole Disclosure Project was because of a successful CE5 that happened on the beach in Florida in March of 1992. And it ended up on the front page of the Pensacola paper. And the next thing you know, I have our head of Army intelligence and CIA people contacting me going, dude, what the hell are you doing? At that in Pensacola, we talked about this last week. I think it's one of the most amazing images that has ever been captured. You've got, there's a couple, but specifically, you've got when I say ET, I think that's the wrong word. You've got a being, a full color being captured, and you chose to put this into the film. What do you think the reaction is going to be from everybody when they see this image of this intelligent being? Usually it's, oh my God, astonishment. Because, and by the way, that wasn't at Pensacola, that was at Boca Grande on the further south on the Gulf Coast years later. That beam was actually photographed a few years ago in the 2000s. The original event that happened in Florida was in 92. So that this was probably 20 years later or 15 years later. And that being is a ET from another star system, but they're on the order of several 100 million years more evolved than we are. Yeah, I thought when you look at it, you can tell this is amazing. So it was sort of, a lot of things we put in the movie was pushing the envelope of what people could get their minds around, because we're so materialistic. We're thinking all the time that as species evolve, it's just sort of like around the edges of where we are. Right. These are 1,000 quantum leaps up past. There's in higher states of consciousness, most importantly, and where their whole civilization has understood the science of consciousness and of teleportation and of manifestation and materialization, almost like you would read from a book from the ancient Vedas or Sanskrit. Of what they call siddhis, SIDDHIS, which are these abilities to materialize a gem or materialize a whole city. Of course, humans have evolved to have those kind of capabilities over the years, periodically. But I'm talking about civilizations where the entire civilization, everyone on the planet, is at that level of conscious enlightenment and evolution. So that's my point about this image. This image, you see the intelligence, and this being is almost speaking to you. There is something going on there. There's a connection. Right. Oh yeah, and it was on the beach. It was a CE5. So in other words, let me tell you the setting for that. One of the problems with a 2-hour documentary is that it's a tour de force, but there's no context for a lot of these images. So since you brought it up, we had decided to go out on this beach with a training team that I had invited, maybe 30 people. I was setting up and arriving, and that we do a meditation privately before we go out as a group to do a meditation in CE5 contact. And as we were going onto the beach to set up, this beam materialized and started scintillating, and this area of light. And I don't take photos or videos. I'm no good at that. So there was a person with me who I pointed over and saw it, set up his camera and took that photograph. I didn't take it. I've never taken a photograph. Right. I'm all thumbs. I'm fine with a ventilator or a defibrillator, but forget cameras. Anyway, so what happened is that as soon as it was taken, we looked at it and we went, oh my God, it was such a beautiful image of it. And what happened after that, we invited that being and a whole bunch of other a whole group of civilizations that work at that level to join us on the beach that night. And then all kinds of other things happen. There's an image in there of this ribbon of light that comes into the group and wraps around one of the people attending and goes up from behind and over her shoulder up to her third eye
and it looks like a sort of like this arrowhead object. You've seen this photo. Yes, I have. That's one shot of a photo, not photoshopped. And she was a medical doctor from Peru. And she was having this amazing enlightenment experience in this deep meditation I was guiding when this thing came in. So the kinds of phenomenon and beautiful experiences we have are beyond the scope of the movie, but it sort of just introduces the idea of what we're doing and the idea that everyone can do it. Now, I want to say something we just released. I don't know if you've gotten it yet, Jimmy, the CE5 Contact app. So I do have it. If you go to your iTunes store or Google Play, there's a new app that's just come out. That's an entire training program that has the meditations, the remote viewing techniques, the CE5 protocols, how to set up a team, what do you do when something happens, but also all the different kinds of phenomena that happens, all the equipment you want to have, such, for example, the software apps that show you what objects are satellites in the sky, so you don't mistake a bunch of Elon Musk satellites that are up there floating with a flotilla of ET craft. So it's a very practical how-to guide, but it has something else that's really cool, and that it has a networking feature. So you can get on in LA and see who else is in the LA area on the app that you can then message to form your own team. So say on any given night, once we're out of lockdown, you could get together with 4 or 5 people, meet up somewhere and do CE5 together. So the idea is that this is going to facilitate people forming contact teams all over the world. Now, one of the exciting things about the film, there's a lot of great things about it, but is the amount of video and imaging content that you have. And who made the decision on what made the film and the terabytes of extra stuff that didn't make it into the film? That's a tough decision. And will we have a part 2, a part 3, a supplemental documentary of some of the other stuff that didn't make it into the film? I hope to sometime. I don't know how to do video editing and stuff like that. And as you know, we don't have an office or staff or a budget. So let's say we've raised, and by the way, thank you to everyone who contributed to the crowdfunding. This film, like all of them, have been crowdfunded. And right now, this is in the top 10 documentaries ever crowdfunded. I think we're just hit $809,000. And so that's gone into the movie, but I don't have a staff to be able to take we have about 100 terabytes of material, to take that, pull it out, and then put it into other things, even on YouTube. We just don't have anyone to do that. So, and I don't know how. I just don't do video editing. But so that's something someday maybe we'll be able to do if we found someone competent to do it. But yeah, to answer your question, we do want to do that. We just don't have any personnel to do it. Who made the decision about what made it into the film? Who made those decisions? Well, it was a whole team effort. The producers and Michael Mazzola and I. Ultimately, I made the decision of things that I thought were the most representative of the different kinds of phenomenon that happen during CE5. But some of it got to the point that there would be 10 great images that are very similar, and you just have to choose one, because in a 2-hour feature film that you want to have, we're aiming to have 500 million to 800 million people see this. It's very, very difficult. Oh, yes, Unacknowledged has had over 600 million people see it. Right. Okay, so our goal is to, we had to make it was like, which arm do you want to cut off? When you had to make this decision. There's a lot of great content not in there, but we really wanted to show different a phenomenon that illustrated the kinds of events that happen, where there was an ET nearby, and then I call it the healer, the one that has the sort of a praying mantis shaped triangular head that healed a man of his hearing loss in our circle a couple years ago up in Arizona. So we wanted to have enough things in there to give people a flavor of the kind of things that happen, but it isn't exhaustive. Now, what's interesting though, we took every photo and video in the film and put it into a bonus feature that goes with the movie when you
get it, but it's only available in two places, Vimeo and iTunes. The other platforms don't allow for bonus features. So people who really want to see that in an aggregated way, where it's 25 minutes continuously of amazing photos and videos of CE5 events. You've also got unedited, the full interviews from the film too, as well. Yeah, there's a long interview with me that was done in the Bat Cave or whatever that thing was. The Bat Cave. And with Danny Sheehan, the constitutional attorney, civil rights attorney, who's on our team. And that's an amazing interview with Danny. So those are 3 bonus features that come with the film, but you can't get it. Amazon doesn't have it. Google Play doesn't have it, but iTunes and Vimeo does. So there's some confusion on that. That's why I'm trying to point that out. Sure. Those bonus features, which I think people really interested in disclosure and contact, they're going to want those. But it's the reason it's not on the other platforms is the other platforms don't allow it, or it would be. So, and by the way, today, which is what is today? Earth Day, the 22nd, right? Today is the 21st. 21st. Tomorrow's Earth Day. Today is the first day it's been available for rental. Right. So the film can just be rented. But unfortunately, the rental platforms don't allow for these bonus features that are mind-blowing. But, I don't have any control over that. That's, you have to talk to whoever owns Apple and Amazon. And Right. it's not my chicken, as they say in the South. Not my chicken, honey. I don't really have the ability to have any say-so over that. And a lot of people ask, well, is it on Netflix? I said, no, you don't just slap it on Netflix. They have to approach you. And we have no idea whether Netflix is going to want to have something like this on their platform or not. But where it is now, you can rent it, you can get it on iTunes, and on Vimeo, you can get these amazing bonus features that are not available anywhere else. And I think people are going to want to get those, because when these images you're referring to, including this light being and the ET that did the healing, and then the ambassador from the Andromeda Galaxy, Bijou, that was at Joshua Tree with us a few years ago. All those are isolated, in this bonus feature, one image after another, instead of just being scattered through a 2-hour film. So it's really a great thing for someone to have in their collection if they're really into it. Now, disclosure is a big word. You've been out in front pushing for this. The community, whatever their definition of disclosure is, they have been chomping at the bit. It seemed like we were getting really close over the last few years for something big to break. And I felt, and so did many, you and I have talked about this often, I felt that we were ready. I really felt like the world, that most people were saying, my friends that are not part of the UFO community, saying, of course we're not alone. This was expected. Of course. What did you think? Well, today, the reaction from, this is the elephant in the room, right? The reaction from coronavirus and the shutting down of economies and the crisis that we're all being forced to go through right now makes me almost take a step back and say, could we handle the truth? Are we really ready for this? Is coronavirus helping us understand how we can react to something on a worldwide scale and maybe handle real disclosure in a different way? What's your take after what we've gone through in the last couple of months? Is the world ready for real disclosure? Yeah, but you have to define real disclosure. The first part of this film exposes the covert, clandestine message and narrative of what's been going on with some of the disclosure efforts that have hijacked, let's call it the movement that I started in the 1990s to do this. And specifically, the Tic Tac and the stuff that came out from the Pentagon and TTSA, where on every single major media outlet in the world, mainstream media, this was portrayed as a threat, an alien threat, a threat to our national security. Now, all the way back to the late 1990s, early 2000s, we've been talking about that Wernher von Braun, who invented the rocket for Adolf Hitler, and others that I've worked with,
have said, frankly, this has always been the long-term objective of the cabal, keeping this secret, these so-called unacknowledged special access projects. But what people don't realize, those operations always stay in the shadows. They get cutouts, people that are sort of carrying their water for them, that are the visible tip of that spear. And that's what's unfortunately started happening, which we also had predicted in the 1990s. Because, to be very blunt with you, I took meetings in the 90s with people who were key members of that committee, of the Majority Intelligence Committee, MAGIC, as it's called. It used to be called Majestic 12, but it's called MAGIC, MAJIC. And it was made very clear to me that that was the agenda, and that there would be an acculturation project that would pick up steam, and then they would move the narrative in the direction of fear, panic, and a threat. Now, it's our job to sort of say, I think we have got a video interruption with Dr. Greer, and I'm not sure what everybody else is seeing right now. So I'm going to wait patiently here. We're talking about, is the world ready for actual disclosure? And the definition of that is different for everybody. For me, I've seen what I've seen. I don't need an actual sitting head of state to jump on live television at a podium and say we're not alone in the universe. But that is what most people expect, and that is their definition of disclosure. I can see that the screen has shifted now, and I am here with all of you. So we will wait patiently for Dr. Greer to come back online. Also, so that's what is real disclosure, not only for you, but for everybody else. And there's different subjects when we're talking about disclosure too, as well. It's not just the UFO question and what does the government know. That is one part of disclosure. Disclosure covers quite a few different things. Also, I wanted to just say to everybody, I'm broadcasting live from here in Burbank, and you can see I am here in my studio where I broadcast from every day with Fade to Black. I don't broadcast from with Coast to Coast from here. I do that over at the Coast Studios, also here in Southern California. But one of the things that happens in this studio and others is when we are talking about these sensitive issues like this, things happen with the transmission. And I don't react anymore. I used to knock things over and get upset when things get interrupted. It is just part of the gig. It's part of the gig. Before I started doing the UFO subject and conspiracies and other things that I talk about, I never had any issues with broadcasting. Not a click, a blip, nothing at all. And once I started doing these types of shows and Fade to Black and Coast to Coast, suddenly computers are acting funny, cell phones are acting funny, internet's acting funny, phones, things are. And the first time it happened, I got pretty upset because I wasn't used to it. Today, as soon as, and with Dr. Greer, it's happened with me more than once. As soon as things start to get into a sensitive issue, like we were just speaking about right here, bam, an interruption. And what were we talking about? We were talking about what disclosure really is and what has been happening over the last couple of years, and how the public would react to that, and what does the government know. As soon as we get into that sensitive issue, he gets pulled off the air. And this is what happens. I am so used to it. Now, I want to, so we'll patiently wait for Dr. Greer to come back online. I want to shift gears a little bit and go back to the film. I've seen the film 3 times.
I have now interviewed Dr. Greer twice in the last month, both on Fade to Black and Coast to Coast AM, announcing the release of the film. The film, for me, is, and this is why I think everybody should see it, not only in our UFO community, because you'll get a lot out of it. We've all seen UFO documentaries in the past, and it's a lot of material is rehashed, because when you study and research as much as we do in the community, there's only so many cases out there, and information and video and images and witnesses and interviews. Hey, are you back? Hey, I was filling very big shoes, man. Yeah, man, you're doing great. I'm sorry. You know what? I live out in the Blue Ridge Mountains, and we're having a crazy windstorm, and the power went out briefly, and it shut off the internet. So you can blame the weather. I blame a 3-letter agency. So well, it's so weird because this same thing happened Saturday night, and I was actually in a city, and I was just getting to the story about the Rendlesham Forest Bentwaters event. Right. Where an interstellar vehicle landed, and it was actually the meeting that the officers had that never got repeated to the public. It's not in the disclosure project materials because they didn't want to talk about it. But the colonel who was there, Air Force, U.S. Colonel Halt. I won't say which one. There were more than one. Okay. He did not want to go because this is a bridge too far. Right. It has to do with contact. And I was just getting to the part of the story where I was saying that pyramid-shaped black onyx craft that landed at Bentwaters was actually the descendants of Homo sapiens, humans, who had become interstellar ETs from 500,000 years in the future. And they came back, and they it was this luminous glowing beam that floated through this black onyx type pyramid that had landed there in the Rendlesham Forest, the Bentwaters Air Force Base in England. I believe it was 1980 or 81. And the ET told the officers there that they were our descendants from way in the future, but that base was a secret nuclear weapons base that was in violation of treaties. And if that had gotten out, it could have caused World War III. And the ETs, which were, again, people say, were they ET or human? I said, well, they were extraterrestrial beings, but it was from when humans had gone from planet Earth out through the cosmos and had evolved and evolved and evolved and evolved, and just looked like a tall, luminous white being that floated through the side of this spacecraft, warning about what we were doing to the planet. And that's when the signal was cut off on Saturday when I was doing a global CE5 event. Are you used to it now? Right when you get to the point, right? You're right at the edge. Yeah. You know, well, and then boom. Yeah. Who cares? It just goes with the territory. Anyway, I got it back up. Hopefully we don't get cut off again. I'm hoping. Well, okay. So we were. I'll help us. I'll help us circle back. We were discussing disclosure and what it is to different people. And right. I want to share this with you. 15 seconds. Right. I'm at a conference. I've got 2,000 people in front of me, and I said, I don't need disclosure. Mm-hmm. I got booed. Mm-hmm. And it wasn't that I got booed for saying what I said. Most people's expectations of what disclosure is you've got a head of state stepping up to a podium, live television. We are not alone in the universe, and we know this. That's the disclosure that they need. So could the world handle that kind of live presentation? Oh, sure. I mean, that kind of disclosure the public could handle if it's told in a way that's truthful. So as you know, a couple of years ago, I actually wrote a statement for various world leaders to do exactly that. I was asked to do one for Putin, one for Trump. And so we sent that out there. It's out on the internet somewhere. And exactly how it should be worded and everything else. I'm not a world leader and don't want to be.
I'd be the worst politician ever to walk on planet Earth, but by far the worst, absolute worst. I don't think so. Well, I would. Trust me, you don't know me well enough. I couldn't put up with it for a New York second. But my point is that if they stand up, there are two kinds of. There's a battle going on here. There's the disclosure of the truth that we're not alone, that they're waiting for us to make contact. There's no evidence that they are hostile, because if they were, we'd know it by now. There's that disclosure that would be unifying, hopeful, forward-looking. Then there's disclosure that the charlatans in ufology and the covert programs want, which is we're being invaded by aliens. They violated our national security. They're here to eat us for lunch. They're here doing all these horrible, nefarious things. That disclosure would send the planet into something an order of magnitude worse than the coronavirus. So to answer your question is, whose disclosure? What disclosure? Right. Is it a disclosure that's being run by people who are, frankly, imbeciles, or on the other hand, have a axe to grind where they're trying to prop up the military-industrial complex? Remember that name from Eisenhower? So that everyone unites around a global superpower military against the aliens. In other words, that's what Wernher von Braun warned about, the guy who invented the rocket for Adolf Hitler. He warned that what they really want to do is create a global unification around militaristic, centralized power agendas, not global enlightenment and peace, the opposite of that. So I'm saying that we have a choice, but we don't have a choice if we're not educated. And moreover, the real disclosure that needs to happen at this point, I mean, remember, I started doing briefings for the Clinton administration and the director of the CIA for Bill Clinton in 1993. We're talking 27 years ago. I started taking meetings with the head of Army Intelligence in 92, 28 years ago. So from where I sit and the kinds of meetings I've attended with people who are in power, the solution I see isn't some world leader being manipulated to stand at a podium to scare the hell out of the public, which is most likely what would happen. It's us, we the people, bypassing these dysfunctional, corrupt governments and making direct contact with these civilizations. But we have to know, how is that done? Who are we contacting? What is their technology? And their technology is firmly rooted in the science of consciousness. As soon as a civilization achieves level 1 civilization, meaning they're peaceful on their planet and they're not destroying the biosphere to have a high-tech civilization, that they're have evolved to being a real civilization, which we do not have. We're still fighting, we're still destroying the biosphere, we're very dysfunctional. But once it becomes a level 1 civilization, the number one growth in scientific endeavor is the development of the science of consciousness and all the technologies that go therewith, that go with it. But to have those developed properly, you have to have people who are actually experiencing and understanding what field consciousness is. That the field of consciousness where you're awake and I'm awake, we're unique individuals. Mm-hmm. And like snowflakes, no two are alike. However, the conscious field that enables me to be awake and you to be awake, that is a singularity. That's why when the famous physicist Erwin Schrödinger said, the total number of minds in the universe is 1. It's a singularity. Mm-hmm. And that's been proven scientifically over and over and over again. And one of the cool things about this movie, the Close Encounters of the Fifth Kind movie, is that we do sort of a tour de force of the scientific experiments that have been done that show that consciousness in mind isn't limited to your skull or to space or to time. And, people can go on my YouTube channel. We did a great interview with Russell Targ 2 weeks ago when the movie premiered from our home because we couldn't go out. So we did a little home premiere virtually on YouTube. And, he talks about this and the fact that the science of this is settled science,
that proves that consciousness and even thought, they're not limited to the speed of light, to time, to space, to matter. Well, if you're going faster than the speed of light as an interstellar civilization, you have to have mastered that science to go from point A to B. What's called non-locality, the fact that you're not in a straight line in space-time, but that you're actually communicating, even traveling through other dimensions that are increasingly dimensions of field consciousness and so-called astral energy, like the body of light that you have an out-of-body experience with, or a lucid flying dream. So that sounds like mysticism, but it isn't. It's mystical only if you don't understand it. So I always tell people, one person's mysticism and magic is another civilization's equivalent of a cell phone, just every day. But that's what we have to understand. What we have to understand is we're not dealing with, a souped up version of a 747. We're dealing with civilizations whose spacecraft, communication systems, etc., are all emanating from a deeper understanding of, let's call it, the elementals of space-time matter that are rooted in the consciousness field. And we have put everything upside down. We think consciousness is a result of brainwave activity. Right. In reality, the body and all of matter and space and time is a result of the consciousness field moving into other dimensions. We have a complete, this is the whole problem. The fundamental problem is that our understanding, we have been mistaught about this. And so we have to begin to get an understanding that accounts for, in my opinion, at least part of the way to what an interstellar civilization that's moving beyond the speed of light. What in the film, I call it the crossing point of light, which is a chapter in the first book I wrote, Extraterrestrial Contact, and where I describe what is in the cosmos that is phasing, resonating at frequencies beyond the speed of light. What turns out, most of creation, most of the cosmos, is in that field that's beyond 3D matter, space, and time. But we've been ignoring it because up until recently, we really haven't had the ability to scientifically verify it. Or understand it. No, we've had the ability to understand it. If you look at the ancient Vedas, if you look at the ancient shamans of Native American culture, if you look at people from all over the world, the Aboriginals in Australia with Dreamtime, no doubt, we humans have a real deep understanding. If you do an ethnography and a study of different cultures of this, what you find is, in fact, there's an amazing level of contact and understanding of these other dimensions that are in the human experience. But in the modern scientific age, we kind of threw that baby out with the bathwater, because that stuff got associated so much with superstition and rituals and dumb stuff. So now we're at a point where we can bring the knowledge of all this, the pure knowledge of it, together with the scientific understanding, and where we're going to go beyond this sort of dualism of spirituality versus science. I wanted to ask you this. I think we can all feel this paradigm shift that we're going on, not to go back and visit coronavirus, but it's a test of this planet right now and how we are reacting to a real crisis and how we manage to come together. Do you think that ET is watching? Do you think that ET is checking up on us to see how we deal with this? All the time, in real time. Right. Yeah, no question. I have no doubt that there's continuous monitoring everything that goes on this planet. What they're waiting for is to see if humans can get to the point of functioning in a way that would be suitable for open contact. That's what the whole model of Close Encounters of the Fifth Kind is. But sure, I mean, they're monitoring all of this. My concern is whether the coronavirus reaction, never mind the origins of the virus, which is another whole discussion I'd rather not get into. Right. But which we know what that is, definitively, dispositively. There's no question. But the point is that the reaction to it, for example,
if a man goes fishing on a lake in Michigan with his son and gets arrested with a misdemeanor and fined $1,000, this is the most egregious, outrageous abuse of state power. All right. So what happens when a civilization can be stampeded through fear into acceding to an overreach, let's call it, of statism, authoritarianism, fascism? This is what is most concerning to me about the coronavirus. The opportunity that has been presented to you, the timing of the release of the film, with this consciousness connectivity that's going around the planet right now, and people are at home watching material, right? More than ever before. Right. What a great opportunity. The universe has a weird way of making things happen, doesn't it? Yeah, the universe works in mysterious ways. And it is a good time. I mean, now that it's available for rental, people don't want to buy it. They can see it with their family. Right. And it's, I saw a beautiful tweet today. It actually made me cry. There was a man who was at home who was watching the Close Encounters of the Fifth Kind initiative with his young boy. And that the child was so engrossed with, even if they didn't understand all the intellect of it, with what the story was, and that it was this great experience because he wanted his son to have this mind expanding experience, and the boy was having that experience, and that they were going to go out in their yard and do the contact. So what I see is that, if you're given lemons, you make lemonade. We're all kind of locked down under virtual house arrest. But this is an opportunity to learn, educate, learn the meditations, meditate together, get on. These technologies are helpful for doing group meditations together. Like, for example, with the CE5 contact app, you might find 10 people in your neighborhood or area and say, hey, let's do a Zoom at some night and sit and on Zoom, all do the meditation and do contact. See what happens in this part of our city. You might be surprised. Now, it'd be great. It'd be a great experiment for people. I'm going to ask a question. We're going over everybody. We started late. We're just going to keep this going for a few minutes. The one question that I think everybody would expect me to ask, or hope that I would ask, is this. The release of this film, have you gotten any reaction from Washington, the Pentagon? Surely they all know that the film is out and they have watched it. What do you think that reaction is? And has anybody reached out to you? Yes. I mean, I've heard from a few people in the government who have said this is just what we want. This is amazing. Most of the people I hear from are what I call the friendlies, the white hats, who want to see disclosure happen, want to see us move off of this sort of terminal velocity that we're on as a planet, where we're destroying everything willy-nilly. So the feedback I have seen has been really encouraging. I'm sure there's some folks very unhappy about it. Would you tell me if you got that phone call? Mm-hmm. Oh, I don't need to get a phone call. They make it clear through other ways. And right. I mean, it's about the time the film was coming out. I had a helicopter. I mean, we live in the middle of nowhere, hundreds of miles from any military base, and a military gunship hovered and came over the house. And who cares? I just wave and go hi, or maybe I'll moon them. No, I won't do that. Well, there's another part to this. We touched upon it earlier, which is fear. And fear is what gets the clicks for the media. It's what advertisers paid for. They want viewership, and then they get their advertising in there. Well, fear, it comes in many different forms, but they certainly have been playing the fear card when it comes to ET, a UFO presence, not only in our airspace, but that now it's threatening our military, and our good men and women of the military can't have these threats. Right. The fear card has been played, hasn't it? Well, that was always the plan. This is why it was kept secret.
and they're going to play it more and more unless people wake up and go, we're not going to be deceived by you anymore. But unfortunately, if you look at what happened after 9/11, they had the Patriot Act. No one in the Congress read it. It allowed for warrantless surveillance, all kinds of unconstitutional breaches of our liberties. So what we have to learn, as a community, not just people interested in UFO, but as a human collective, we have to realize when demagogues who benefit from fear and war and centralized control and the loss of people's real freedoms, we have to realize when we're being played and deceived. So it's a game of deception. And the only way to see through that is to have an awakening where you can see what the deception is, but also you're not relying on second, third, fourth hand. Oh, looks like we lost Dr. Greer again, right when we get to the sensitive stuff. Unbelievable. I'm used to it, though. I'm used to it. Where I was going to go next, and I don't know if we're going to get Dr. Greer back in time. We have to also continue over with my co-host, Michelle Anderson, on another live stream, the second half of this live stream. But where I was going to go was this. I'll leave you with this unless we can get Dr. Greer back, is that this film is cinematic. He mentioned the Batcave earlier. He is not in front of a green screen. Michael Mazzola shot this film with a full cinematic presentation and a feel. And that is important to the rest of the world. They need to want to see the film and have their interest stay engaged throughout the film. And how do you do that? You need to have great editing. You have to have great content. You have to have a cinematic, high production feel to it. And Dr. Greer sitting in the Batcave, hosting this film from a set like that is a visual treat. It's absolutely amazing to see. So when you watch the film and you see Dr. Greer in this ginormous set, I want you to remember this isn't some computer generated effect. All right. That's not what's going on here. He is actually sitting in the Batcave. So just mental note to self when you see that. It's pretty incredible. And I think that is what's most important about this film is that we see UFO documentaries and alien and ET documentaries all the time. They are fine. This film pushes out and goes beyond our community. So for our community, we get to sit back and go, this is great. This is great. I'm proud of this. Anybody can watch this. It's the rest of the world that sees this film that will be able to stay engaged and absorb the material for the first time. I think is the most important thing, where this film and the timing of its release with what this planet is going through, it couldn't be more opportune time. So with that, I am going to sign off. And I want to thank Dr. Greer for coming in today. The film is Close Encounters of the Fifth Kind, available from 1091 Films. Oh, special thanks to Jim Martin, of course, Michael Mazzola for their work on the film. Jim Martin and his support of not only Dr. Greer, but this community cannot be overstated. Thank you, Jim Martin. Thank you, Michael Mazzola. Coming up next. Oh, you're back. I was just thanking everybody. I went down the list. Again, folks, I apologize. We're living in a time where we're still using a grid from the late 1800s. Instead of 0-point energy, where every home would have its own reliable power source. So again, I live out in the Blue Ridge Mountains, west of the University of Virginia in Charlottesville, Virginia, and we're having a crazy windstorm that keeps having the power go in and out. But I'd like to do more, but I think this windstorm is getting worse. So maybe while we're ahead of the game, and I can still say goodbye to everyone. We want to do a brute mass meditation sometime, but everyone who's listening on your side and with Adrian Disclosure Fest, my YouTube channel is youtube.com/Dr. Stephen Greer 55.
DrStevenGreer 55. And, you can subscribe there. I think we have close to 300,000 subscribers. We're going to start doing more and more of these. And hey, if anyone has a good idea for a power pack only for the router, so when the power goes out, it still works. So there's uninterrupted power to a internet router, let me know, because I think that's what we need. The internet is actually okay. It's the power running the router keeps cutting cut off. So hey, any geniuses out there with the tech stuff, give me a jingle, because I'm sort of a Luddite. I'm not very good with this stuff. Yeah, I've got battery power in here. I run 6 computers in the studio, right? Everything is on battery power. If it gets interrupted for whatever reason, we continue. Yeah. I need to figure out how to do that here now that I'm locked in at home and I'm not in a professional studio. I'm just in my living room. You see the fireplace behind me. Yeah, it looks pretty nice. So now I wanted to. I did go through and thank Jim Martin, of course, Michael Mazzola, and the team over at 1091. The point for me that I want to drive home to everybody is the cinematic value that is packaged with this film. Yes. You are, as a member of the UFO community, you can sit back and go, I am proud of this. This I can show to anybody. This is absolutely tremendous. And so for our community, that's great. But the rest of the world is going to see this, and they are going to stay engaged. The production value for anybody today, as you know, Dr. Greer, is high. If you don't have you're not going to keep people's attention. Right. You've managed to do that with this film for the first time. I want to ask you, as you sit back, are you happy? Are you happy with what you're seeing? Is this the moment where you can go, you know what? I think we hit this one. Yes, I am. I mean, of course, anyone who's worked with me knows I'm a bit of perfectionist, and I don't stop until I get the best I can out of the team. Hey, I'm a trauma guy, so you're saving lives. So I tend to be a sort of I have very, very high standards, and Michael and the production team, and I want to say also the graphics guy who worked with us on this, Mr. Bishop. We had Jeremy Piven do the narration, who is the Ari Gold character on Entourage, and then we had great music composer, and we used some music that we licensed that was fun too, that makes it interesting and moves it along. I really also want to thank all the CE5 teams that appear in and out of it. There are a lot of people from the CE5 community who are in the film, and who also sent footage. A great deal of the images and photos weren't ones where I was there. And the reason I wanted to include a lot of that was because I wanted people to realize that I'm not important in this. I could drop dead and this could still be done by anybody, because the truth of the matter is that if you're a human being, your birthright is that you're awake and conscious. You can connect to that quiet mind in meditation, and then invite the ETs to come and interact with you. That's all it is. It's very simple. And most people think that you have to be like some luminary in the psychic community, like Ingo Swann or the people who did all the remote viewing for the CIA. And nothing could be further from the truth. Russell Targ and also Ingo Swann, and I talked about this. Every single person can do it. It's sort of what Yogananda said when he said it's the lack of spiritual adventuresomeness, where people just aren't willing to try things and be adventuresome and get out of their comfort zone a little, and experiment. And if you give yourself a little bit of leeway to do that, then amazing things can happen. But you first have to give yourself permission, and you have to believe in yourself. I always tell people the very first thing is you have to say to yourself, hey, other people have done this, I can do it too. That was my approach as a 17, 18-year-old kid when I was learning meditation. I said, well, I'm just going to do it, I want to thank you for everything. The website is ce5film.com. Right. Disclosurefest.org. Dr. Greer will be out here June 20th.
disclosurefest.org. We will be presenting there as well. I've been hosting that event for a long time, and we are very excited to finally have you out here in Los Angeles, and we'll get to go out and break some bread once again. Thank you so much, Dr. So if that can happen. If not, we'll do it later in the summer. You got it. Dr. Stephen Greer, thank you so much. All right. Amazing. Appreciate it. Bye-bye. All right, I'm going to hand things off to Michelle Anderson over on our live. So it's 7 o'clock on the Pacific time zone. It's 10 o'clock Eastern. So we wanted to start promptly. Hello. Ja, vad ska jag säga? Vi får väl hälsa församlingen välkommen idag. Och ja, det är ju så att ni har väl hört mig mässa några minuter förut. Och ja, en del skakar på huvudet, för tyvärr är det ju så alltså. Men det börjar ge resultat, som ni faktiskt kan konstatera. Det blir som vi har sagt, alltihop. Det blir exakt som vi har sagt. Och inte på något annat sätt. Och nu är det inte lika roligt på andra sidan längre. Nej. Nu är det krokodiltårar, helt enkelt. I stor omfattning. Och som vi har sagt nu på senaste mysen, att nu är vi vid Rubicon, alltså den här floden. Och nu är det här samhällsskicket i Sverige på sina sista andetag. Helt enkelt. Och vi ska börja där vi ska sluta och komma tillbaka. Som vanligt så syr vi ihop det här. Och vi har en bild här. Och då har vi de här figurerna. De är väl inga sådana här stora beundrare av valresultatet i USA. Han ska ha gratulerat Biden. Det är inte så att han inte känner till vad Panda Electronics är för någonting. Det vet han mycket, mycket väl faktiskt. Och de övriga här, de har inte gratulerat. Han kanske är minst. Då. Men för all del så sa han idag att han skulle acceptera det rättsliga utslaget som blir på de här processerna.
vad det nu blir. Så. Och vi kan väl säga så här att Sidney Powell igår, samtidigt som svenska medier, SVT, går ut och proklamerar att Joe Biden har vunnit valet. Då går Sidney Powell, som enligt egen utsago är tillträdande FBI-chef, då går hon ut och säger att mer skit än i det här valet som har varit nu har inte varit i något val i hela världshistorien någonstans. Det har gått så långt så amerikanska militära förband har varit och tagit tyska valutrustningar, datorer, i beslag. Och det här Dominion-systemet har alltså enligt Sidney Powell då styrt valutfallet i en massa länder runt jorden. Det här valsystemet det skapades i svenskkolonin Venezuela. Och Venezuela har full representation av det gamla vanliga gänget. Där har det inte hänt någonting, plus lite annat naturligtvis när det gäller oljan. Nu råkar det ju vara så att Venezuela är världens oljerikaste nation, men ändå är totalt utfattiga. Det är någon annan som lägger rabarber på de här grejerna, de här tillgångarna helt enkelt. Och vem den där andra kan vara, vi kan ju säga så här att någon kontrollerar telekominfrastrukturen, alltså landets centrala nervsystem. Någon kontrollerar kraftförsörjningen. Någon kontrollerar gruv- och mineraltillgångarna. Och någon kontrollerar oljan. Det blir inte så mycket kvar sen att bråka om. Det är en och samma part som alltid. Och nu ska Sidney Powell släppa loss kraken alltså. Det mytologiska odjur som kommer att konsumera allt. Det kan man tolka på ett annat sätt också. Iliaden och Odysseen. Om man slår upp kraken på Wikipedia, då kommer man kunna konstatera att den som översatte Iliaden och Odysseen till svenska, take a guess vad han hette i efternamn. Så är det. Men det kan vara en slump att hon valde det. Det behöver inte hänga ihop, helt enkelt. Hon är inte så slipad, så smart helt enkelt. Men hon ska bli FBI-chef. Det kan vara så. Det kan också vara på ett annat sätt, som Donald Trump säger. Han tänker acceptera det rättsliga utfallet av de här processerna. Så kan det vara. Där, i det läget, då väljer Sveriges Television eller Sveriges Radio att kasta in diskbänken också. Panta in resten alltså. Det är Rubikonpunkten alltså. Nu kör de 100% åt andra hållet. Fullt blås bara. Och det är 26 av 27 EU-länder som finns med på det här, ja, vad ska jag säga, MOU heter det, Memorandum of Understanding på engelska, då, en avsiktsförklaring om att skapa någonting som heter A Clean Network. Det vill säga att det ska inte vara de här avlyssningsfasonerna på nätet. Det finns ett EU-land som inte har skrivit på det. Vi ställer oss nervöst frågan i den här lokalen. Vilka kan det möjligen vara? Vilka skulle det här kunna tänkas handla om? Och det skulle man kunna tro, ja, för de är inte med i EU. Ja, precis. Så de faller liksom utanför den diskussionen. Och kraken är ju alltså ett mytologiskt väsen i Island, Norge och Sverige. Så. Passande nog då, i grund och botten, om man tittar på Wikipedia. Och
vi får nog nästan sluta oss till att även om den svenska regeringen skulle ha gått med på att ha ett rent internet, så har väl de då så att säga släppt stödet för Investor och erkänt det. Och är de inte med på den här listan, ja då är de ju inte med på den där listan. Så det spelar liksom ingen roll, inte ens om det inte är Sverige som ensam nation kvar. För faktum kvarstår att när Post- och telestyrelsen fattar det här beslutet, så kommer det naturligtvis att få till följd, eller fick till följd, att Telefon 3, de överklagar beslutet i det här. Samtidigt så ser vi här hemma hur det börjar bli massa driftstörningar i så att säga, nätet när det gäller Telias verksamhet. Telia har ju alltid fått klä skott i olika sammanhang. Nu får de klä skott en sista gång när man kommer försöka förstatliga eller så att säga, privatisera telenätet totalt här. Det är ju så att säga, själva planen. Men å andra sidan kan vi säga så här att från andra sidan vet man ju det här och de har inte råd att ha kärnan kvar och den här serververksamheten här. För nu lagras ju enorma mängder data från internet i Sverige. Och ska man ha ett rent internet, då kan man inte ha den här informationslagringscentralen här. Det kommer inte fungera. Det duger alltså inte att CIA förklarar, eller alltså, om vi säger så här, CIAs och Pentagons information lagras utomlands. Jag menar, om nu de står och säger så här att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Det säger Mike Pompeo, det säger Robert O'Brien, det säger Donald Trump. Och vi får ta dem på orden i så motto. De har också förstått att telekominfrastrukturen är viktig i de här sammanhangen. Det går alltså inte att ha några privata utländska ägare som har så att säga hållhakar hela tiden och kan hålla på med hävstänger och utpressning mot den amerikanska staten. Det går inte. Och då kan man inte ha en president till exempel som Joe Biden som uppenbarligen sitter ihop med den kinesiska staten genom sin son Hunter Biden. Och därför har man varit tvungen att spela upp det här sättet, eller den här metoden, hur det här har gått. Alltså det är opinionsbildningsspel allting. Man måste ta det i sådana delar att en bredare massa förstår varför man gör som man gör. Och nu kommer det ju fram. Nu kan man ju säga så här, nu finns det här Memorandum of Understanding, det finns en exekutivorder från Donald Trump och den skriver då att man får inte ha samarbete med de här företagen, och så har man räknat upp ett antal företag och bland de företagen så finns då Panda Electronics och storägare i Panda Electronics är alltså Ericsson. Och då kan inte de ha hand om amerikansk telekominfrastruktur. Det blir ju liksom hål i huvudet i logiken där. Och så har man alltså valt att göra det här för att spela upp det här så att folk förstår vad det här är som händer. Nu ser de att det finns en kontrovers i det här. Vi kan ju inte ha Ericsson som ett nationellt säkerhetsintresse och så förkastar vi Huawei. Och så är de hälftenägare eller motsvarande i det här bolaget i Kina. Det går inte. Så det som man säger i det här egentligen indirekt är ju att om det nu är så att den där figuren har gratulerat, ja, det är ju samma sak som att säga att nu åker Ericsson ur USA. Det var det. Och vad som händer då egentligen, det är ju att USA kommer naturligtvis kräva av alla sina NATO-allierade att för vårt försvarssamarbetes skull och för att inte spräcka alliansen, då gäller samma sak för er. Kort sagt. Och inte för att vara tjatig alltså. Men jag tror ni har hört mig säga någon enstaka gång att det ser så där ut för NATOs framtidsutsikter. Det är inte glasklart att det blir succé. Julfesten i år, den kommer att bli liksom, den blir lite sådär halvrisig stämningsmässigt. Det kan man ju säga så här.
Det kommer gå åt några snapsar innan de första skratten kommer. Det är helt säkert. Ja, i alla fall. Och det här är ju liksom helt givet då. Att när man säger så här, EU då. Ja, det är ju naturligtvis så att om du är så starkt influerat av Sverige och EU är vad USA upplever ett problem ur ett handelsperspektiv, så kommer ju naturligtvis samma bud gå den vägen. Det är bara så. Och det kommer att leda fram i sin tur till att det här bolaget kommer inte kunna finnas kvar i sin nuvarande form framgent. Och eftersom det är så att ett lands centrala nervsystem är dess telekominfrastruktur, det är till och med Världsbanken fastställt. Ja, då är det väl kanske en rimlig grej då att tro att varje land kanske borde kontrollera sitt eget telenät då, eller? Och inte ha det ute på entreprenad hos någon fiffig typ som håller på med massavlyssning och metadatainsamling hela tiden. Och dessutom sitter på alla servrarna på jorden i princip då. Eller i alla fall kan vi säga så här att om Amazon lagrar någonstans, och så kan man väl säga så här, om samarbetspartnern för Amazon Web Services AWS där, om den främsta samarbetspartnern för dem enligt Amazon på Amazons hemsida är Ericsson, så kan man väl säga så här att inte nog varumärket Amazon efter en strid 1958 med Kreidler då, och när då efter det fick Kreidler lägga ner sin mopedtillverkning för modellen Amazon helt enkelt. Och sen har varumärket kontrollerats av någon annan helt enkelt. Men möjligen har de väl sålt det, men det som sagt, det visar man ju inte upp. Och det är ju en fråga som kanske borde lyftas av den svenska befolkningen. Vad är det här för någonting egentligen med Amazon? Är inte det lite konstigt? Det är lite märkligt kan man tycka. Och vidare då i så att säga, den delen med Amazon, så vet ju alla att det är energiproblem med de här servrarna, eller serverhallarna. De ska dra en oherrans massa energi. Hur det är med den saken i verkligheten, det vet vi faktiskt inte någonting om överhuvudtaget. Men vi får i alla fall höra att de skapar brist. Det vet vi ju. Och då kan man ju säga att då räcker ju det som motiv till att så där kan inte vi ha det. För om CIA och Pentagon lagrar sitt informationsmaterial i Amazons moln, så kan man ju säga så här att om Ericsson är med och samarbetar med Amazon, så ligger det lite grann i farans riktning var så att säga styrspaken sitter någonstans egentligen. Det är ju nästan svårt att missa helt enkelt. Och hur har det då kunnat bli på det här viset? Är det här någonting som kom i år? Eller var det förra året? Eller när var det här? När började det här skiten? Som sagt, alla ser vad det där är för någonting. Det är som en bläckfisk, ungefär som en krak. Kraken avbildas ju som en jättestor bläckfisk. Ett sjömonster då, i mytologin här uppe, som av en jävla lustig händelse. Kul att det blev så på bilden, va? Ja, och de här ljuset från verkligheten, när man särskådar det här, ja då blir det väl så där då kanske. Är det ju så då. Ja, vi får väl titta på begreppen här då. Ja, den operativa strategiska planeringen och etablerandet av det globala underrättelsetjänstkollektivet. När börjar det här? Vilka människor är inblandade? Vilka intressen? Och då kan man säga att då är det smått häpnadsväckande ur det perspektivet. Att det här har gått klart. Hela den här långa resan. Och det är någonting som kommer få historieskrivningen att se lite annorlunda ut i förhållande till vad folk i gemen har uppfattat det som. Det är helt säkert. Helt säkert. Och då kommer vi gå igenom nu ett antal personer och deras kopplingar in i det här. Varför har det här blivit och vilka intressen har verkat ledande och så vidare. Och
då kommer vi, hur vi än gör sen, att komma tillbaka till det här jag börjar med. Det kunde aldrig ha blivit något annat. Det var bara så här det måste bli. Helt enkelt. Och som sagt, det här är en global företeelse. Och jag tror inte någon har missat hur paradoxalt det känns att förklara för folk att det verkar i alla fall som att Biden har fuskat. Och nej, det har han inte gjort. Han har inte det. Jo, men det är ju sant. De har ju varit med i amerikanska inbördeskriget. De har röstat. Är inte det lite konstigt? Det är en hund som har röstat också. Ja. Men är det verkligen riktigt rimligt? Okej, de har en ledarhund. Så det var i och för sig det. Ja. Pass. Så, ja. Ja. Och vad går det här ut på då? Jo, det går ju ut på det här gamla vanliga liksom. Ja. Kontrollen över strategiska naturresursflöden, det är ju liksom det som är. Och naturresurserna måste kontrolleras. Världens största tillgång på naturresurser, det är det största landet i ytan med viss logik. Nästan oemotståndlig logik skulle man kunna säga i det här. Och 1905 gör man första försöket helt enkelt. Då finns det en tsar, Nikolaj den andre i Sovjetunionen. Det görs ett försök, ett revolutionsförsök första gången där. Och där har man alltså, det är Ryssland som är i siktet för den djupa staten vid det här tillfället. Och för att så att säga få lite mera kraft i röran, eller vad vi ska kalla det för, det här revolutionsförsöket, så startar man det rysk-japanska kriget. Det här rysk-japanska kriget, det finansieras av en herr Schiff, och den som sköter så att säga finansieringen från Japans sida heter Takahashi. Takahashi, han blir det här, och sen går det här vidare, för det här misslyckas ju då, så det här går vidare. Men Takahashi, han är med ända fram till 1932. Han har ihärdig jävel det där alltså. Ja. Och här försöker man då sitt första försök. Och när så att säga, med amerikansk finansiering ställa till en revolution i Ryssland. Och då ställer man till det rysk-japanska kriget samtidigt i det här. Och finansieringen från Japans sida, den sköts av den här Takahashi. Och kejsare i Japan då, det är Hirohito. Och det är Hirohito den äldre vid det tillfället. Och det kom en till sån Hirohito, sen sonen då, Showa-kejsaren. Det var han som fördröjde slutet på andra världskriget så att det kunde gå igång det här med atombomber, så att man sen då kunde få själva momentumet för att skapa det kalla kriget. Det här är alltså inte så jävla många människor. Det är hela jävla världshistorien får man in på det här alltså. I princip, ja, give or take i alla fall den styrande delen. Det härifrån allting har rattats helt enkelt. Och ni kommer bli, ja, om inte förfärade så i alla fall tycka att det är lite konstigt att vad många av de här gubbarna som ändå har så att säga ganska så intima kopplingar till Sverige och dessutom till en och samma jävla finansfamilj som figurerar fortfarande i de här sammanhangen. Det är liksom inte svårare än så. Det har liksom legat i pipen hela vägen. Vi tar och byter den här nu då. Så Nikolaj här, och så ser vi vad som händer sen då. Har vi då Arvid Lindman, han var högerledare. Och runt den här tiden för japanska revolutionen, då kan vi konstatera när vi går igenom det här att då sitter en hel skock med människor i den svenska riksdagen. Och det är inte exakt vilken liten grupp som helst. Det kan vi vara överens om när vi har sett namnen. Det kommer att visa sig ha en avgörande betydelse för det som komma skall. Men det kan ha varit en slump och det behöver inte inneburit att de har planerat det här. Naturligtvis inte. För tur är inte när omständigheter kommer till förberedelse. Eller så är det faktiskt just det som gäller. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Det vi uppfattar att det var deras tur, det är inte någon tur. Det är förberett och det är planerat.
För annars får man säga så här, då har de haft en fruktansvärd tur längs hela resans gång. En helt otrolig tur helt enkelt. Och det är klart, om man har tillgång till informationsflödena, kan kontrollera all annan kommunikation, då kan man säga så här, turhetsfaktorn, den blir något annat. Själva oddset på det här, att det ska bara inträffa ändå, om man dessutom har kontroll på telefonerna. Ja, ändå alltså. Lite god vilja får man alltså, då får man nog tänka sig att nej, det har inte bara varit så. Och Arvid Lindman, han blev sedermera högerledare. Och han satt för Liberala samlingspartiet. Där satt en hel del andra gökar också. Och han var sjöofficer, amiralen Lindman. Han var naturligtvis ordförande i Svenska Telefonaktiebolaget, som var ett annat telefonbolag som inte hängde ihop med Ericsson just då. Passande nog naturligtvis. Men det var samma lilla gäng ändå. Men helt säkert var i alla fall att Telefonaktiebolaget skulle fan aldrig hålla på med avlyssning. Inte chans liksom. Nej, men okej då. Vi säger så. Så länge. Han var överadjutant i Oscar IIs stab också. Och man kan säga att kungafamiljen har aldrig varit någonting som helst annat än en ren kulissföreteelse. Det här kungahuset vi har, den borgarkungshistorien där, det har aldrig varit någonting annat. Någonsin ens. Inte närheten efter man införde högsta domstolen kan man säga. Men det är egentligen då, och det var 1792, så kan man säga så här att när man införde den, tog bort det slutliga kungamakten, gjorde man 1809 då. Och sedan dess har det varit soprent med politiskt inflytande för kungen. Det har varit en ren folkbildningskampanj helt enkelt. De ska tro att det är kungen har någonting att säga i det här. Det har han inte haft alltså. Då kommer Lindman och så kommer Karl Warburg. Det var så här att den här Karl Warburg, det namnet börjar låta lite bekant, Warburg. Warburg UPS-banken alltså, Warburgbanken under andra världskriget och så vidare. Det är samma familj. Karl Warburg var svensk, eller bodde i Sverige. Och han satt i riksdagen tillsammans med Lindman och Wallenberg. Samtidigt. I samma parti. Men de kände inte varann. Ja men, eller hur? Det är liksom, och så här kommer det trava på. Och om man sen tror att det här bara hände ändå av sig själv utan att de hade pratat med varandra om det här. Då är det så. Då kan vi inte hjälpa den människan just vid det tillfället. Ja, det kan man säga så här. Det blir lite tydligare om man gör så här, eller hur? Det är så svårt att säga när de kände inte varandra. Nej, det gjorde de inte, nej. Men han var dessutom opinionsbildare och det är egentligen Göteborgs Sjöhandelstidning det här. Handlar om det som sedermera Torgny Segerstedt tog över. Men han blev ju en, så att säga, nagel i ögat på det här. Och fick då Per Albin Hansson de här på sig. Men det är senare det här. Och i alla fall, Warburg, han grundade Nobels bibliotek, Nobelbiblioteket som vi har i det här landet. Och Nobelstiftelsernas kopplingar till familjen Wallenberg är helt okända naturligtvis. Och som sagt, det sträcker sig dit bak. Det här var i säck innan det kom i påse hur säkert som helst. Eller också är det rena tillfälligheter. Man får tro vad man vill. Var och en ska bilda sig sin egen uppfattning i de här frågorna. Vi belyser här bara hur det har varit. De här omständigheterna gäller. Och sen får vem som helst tro vad den vill. Och försöka hitta en annan förklaring till varför det är som det är nu. Sen har vi Gustav Wallenberg. Det var Sveriges första diplomat i bortre Asien där. Det här var vid samma tid. Och man ville inte gärna ha
sviterna med sig efter de Ostindiska kompanierna, för det var i princip ren narkotikahandel och slavhandel och såna här grejer. Sverige hade ju som bekant en liten handelsstation på Sankt Bartolomé. Sedan Axel Oxenstierna och de bestämde att vi skulle hålla på med slavhandel, och där hade vi då, vad ska man säga, vi hade en slavbörs där. Alla andra körde dit, som fångar slavar, de körde dit dem, och sen hade vi liksom en liten handelsstation där dit folk kunde åka och köpa slavar. Och så här. Det här var en så här fiffig grej som Axel Oxenstierna och Louis De Geer, industrialismens fader i Sverige, kom på 1600-talet redan. De sitter naturligtvis alla gubbarna för, även Wallenberg då, sitter för Liberala samlingspartiet. Men som sagt, de kände ju inte varandra, så det spelar väl kanske ingen roll. Ja, och Gustav Wallenberg, han kom på den briljanta idén att vi ska bilda ett nytt sån här parti. De bildade, eller rederi då, eller kompani. De bildade något som hette Ostasiat. Ja. Och lustigt nog så skrev Sverige, alldeles efter Ostasiat hade bildats, då skrev Sverige ett nytt avtal med Kina 1907. Och det gjorde att det här Ostasiatkompaniet fick oerhörda handelsframgångar. Det var i princip en blåkopia av de här tidiga opiumavtalen från 1846-1848 med Kina. Knarkavtalen. Men nu stod det inte så mycket om opiumkister i de här då längre. Men vi kan väl säga så här, det ligger i farans riktning att det ändå fortgick en viss verksamhet som kanske inte var helt seriös. Ja, oavsett så var det ju en maktfaktor i det här. Och då ska man lägga till då i det här, för att komma tillbaka till Xi Jinping till exempel idag. Därför att det finns ju alltså mothandelspart i Kina för de här kompanierna. Den här mothandelsparten är det som sedermera kom att utvecklas till triaderna eller den vita draken i Kina. Eller den djupa staten i Kina då. Och det var ju inga fattiglappar det här alltså. Det är ju liksom mega-oligarker och ingenting annat. Det är världens rika människor alltså. Sådär. Med ett jävla inflytande, och de har glasklart för sig att hålla näbben stängd. Vara kall, artig och korten nära kroppen. Esse non videre, verka utan att synas. Det vet de helt enkelt. Som sagt, han vart den första asiatiska diplomaten där, och han skrev det här avtalet med den kinesiska staten, men det skrev han 7 faktiskt. Och sen, han var då ordförande för Järnvägs AB Stockholm, Saltsjön också då. Man hade förstått då den här transporten av strategiska naturresurser, det är ju en sån grej man måste kontrollera. Det är så det funkar hela tiden. Nu kan man se idag då, om man ska koppla fram det, så man börjar ju med telefoner och sånt där längst ner och börjar mickla med dem och ta kontroll, och sen så kryper det inåt. Till slut sitter de på all kärnteknologi överallt. Och då kan de här hålla på här ute bäst de vill och fronta för. Det är liksom jättebra, då syns man inga alls. Och sen får de betala licensavgifter för precis allting. Alltså. Allt ifrån programvaror till jag vet inte vad. Det är ju liksom så de har lagt upp det här. Som sagt, det drar ihop sig här nu. Och då kommer Sven Palme in i bilden. Känt efternamn. Det här kända efternamnet har haft en inte obetydlig koppling till etableringen av de kommunistiska rörelserna på det här jordklotet. Och inte minst då den här Rajiv Palmedut som etablerade kommunistiska verksamheten i Indien till exempel. Men det kommer lite tidigare, och det kommer också i samband med den här Sven Palme som sedermera skapade då det som var Thule försäkringsaktiebolag. Och det finns ytterligare historier bakom det. Och det kommer vi lätt förstå vilken roll det spelade. Till exempel under ariseringsprocesserna innan andra världskriget. Så det sitter ihop så det räcker och blir över. Och som sagt, vi kör igen. Ja.
Men de kände inte varandra. Inte en chans alltså. Det var så bara. Och som sagt, grundare till Thule Försäkringar. Det var ju som det var. Vad blev det för något bra med det här egentligen till slut? Jo, det var en samordningsorganisation för alla försäkringsbolag i Europa. Och jaha, vad fan spelar det för roll? Liksom? Ja, men då kan man ju säga så här, det handlar ju om dyrbara saker som folk väljer att försäkra. Eller? Ja. Och en sån samorganisation då, den har ju en rätt stor insyn i, så att säga, många försäkringsbolag när det gäller det här. Man skulle nästan kunna se det som ett register. Man vet helt enkelt var de dyrbara sakerna finns någonstans. Om man hade tänkt att tillskansa sig dem. Praktiskt. Så kan man säga. Mycket praktiskt att ha till och med. Ja, faktiskt. Ja, han ser väl inte så snäll ut kanske. Kan vi säga. Och det är väl någonstans på det viset att många av våra uppfattningar om de historiska människor som har verkat i Sverige kommer att få revideras högst avsevärt i ljuset av det här som vi visar här till exempel. Det är föga troligt att man inte visste vad man gjorde helt enkelt. Man satt bara och gissa och så blev det på något konstigt vis så här ändå. Ja, det var ju faktiskt riktigt bra i så fall. Som sagt, det sitter ihop och Knut Agaton Wallenberg, styrelsen Stockholms Enskilda Bank, ordförande för Handelshögskoleföreningen 1906. Och vi kan väl säga så här att ekonomutbildningen i det här landet, den har alltid varit vad den har varit, och speciellt fint har vi då med den här berömda Stockholmsskolan som är väldigt famösa ekonomer, det som Gunnar Myrdal och så vidare så här, och som fick Nobels ekonomipris och så. Och hustrun Alva var en stor, ska man säga, psykosocial ingenjör skulle vi väl kunna säga. Och stor anhängare av Margaret Sanger dessutom. Och de gjorde en hel del olika saker och jag vet inte, ni har väl sett olika klipp och läst lite artiklar kanske någon gång som vi har skrivit i ämnet. Och man kan väl säga så här att de har väl en människosyn som inte känns helt modern idag, eller hade. Så kan vi väl säga lite återhållsamt. Så har vi inte överdrivit i alla fall. Och det är så att den här Wallenberg-familjen, ser ni ju, den kommer tillbaka hela tiden, och så kommer det då olika banker som man är med och grundar och skapar. Och det verkar precis som att man har gjort det med någon form av tanke. Otroligt nog. Precis som att det här Ostasiatkompaniet som var startat då innan det här avtalet hade skrivits fick värsta framgångarna. Och en av huvudägarna då det är samma personer alltså som sitter med i det här. Det är ju jättekonstigt, helt enkelt. Det är precis som de hade någon form av förkunskap om att det skulle skrivas ett sånt där avtal. De bara lyckades med konststycket och starta det här bolaget just då. Och sen så var det helt plötsligt ökade handelsmöjligheter där. Man kan säga att konkurrensen var väl kanske inte riktigt så fri som det liberala samlingspartiet vill göra gällande skulle vara. Man sa gärna att det var fritt. Men verkligheten ser inte ut att ha varit så i alla fall. Helt enkelt. Ja, då staplas på här de här gubbarna, det är väl så det är. Jacob Schiff, amerikansk bankir, var med och finansierade alltså det första revolutionsförsöket och det som blev det rysk-japanska kriget. Och motparten i Japan var alltså den här Takahashi. Han lånade ut som sagt $200 miljoner till det här rysk-japanska kriget. Och antingen var det ju så eller också var det inte så. Inte svårare än så. Det här misslyckades då i alla fall. Men det gick ju sedermera lite lättare när så att säga, telefonverksamheten var bättre etablerat i Ryssland. Tsaren lär ha varit mycket glad för sin guldbeprydda Ebenholts-telefon.
Tsarens säkerhetstjänst lär inte ha varit lika nöjda när de konstaterar resultatet av underrättelseläget. Om vi säger som så, han blev ju skjuten. Hela tsarfamiljen. Det verkar vara någon som hade bättre koll på informationen. Helt enkelt. Annars hade det ju inte hänt, helt enkelt. Underrättelsetjänsten misslyckades rätt kapitalt. Ja, och har vi honom. Frida Schiff, det är Jakob Schiffs dotter. Gift Warburg, såklart. Warburg-familjens kopplingar till Sverige är i alla fall så stora att de sitter i svenska riksdagen, vilket inte kan anses som totalt obetydligt. Men kontroll på några telefoner, det hade de minsann inte. Så enkelt var det med den saken. Och tänkte de ställa till illdåd, ja, så gick det ju alltid att lyssna på vad de höll på med. Så var det ju. Den som satt på informationskontrollen. Det andra spelar inte någon roll längre då. Där någonstans börjar så att säga den moderna sekvensen av den djupa staten att växa fram. Felix Warburg, det är en annan Warburg, en fiffig typ. Bankdynastin MM Warburg. Vad gjorde de där för någonting då? Vad sägs om att skapa Federal Reserve? Till exempel. Tråkig historia helt enkelt. Det var så där. Ja, och kopplingarna till familjen Wallenberg i och med att de sitter tillsammans för Liberala samlingspartiet i den svenska riksdagen. Den är vad man kan kalla inte obetydlig. Det var rätt rejäla kopplingar helt enkelt. Inte särskilt svåra att upptäcka heller om man inte sitter efter. Och därför gör vi den här lilla sammanställningen för så att säga och visa att ja, det kan ju vara tillfälligheter alltihop. Men det behöver inte vara det helt enkelt. Så han var partner i Kuhn, Loeb & Company. Så sätter vi honom där borta också då. Och sen kommer vi till Theodore Roosevelt. Precis som alla andra så att säga, relationer i det här klustret så ser man till att, så att säga, hålla saker inom familjen. Det är ju en ganska viktig grej. Ja, och det är man noga med. Och därför ser det här ut som det gör. Det tror jag fler och fler börjar förstå faktiskt. Han var amerikansk president och han var god vän med Jakob Schiff, kanske onödigt att poängtera, men det var så i alla fall, otroligt som det låter. Men det är ju klart, han vann ju. Det var en tråkig historia. Va? Redan då alltså. Va? Redan då. Ja. Men det är ingenting som hänger ihop. Det är bara så ändå liksom. Ja. Men det är inget opinionsbildningspris det där, för det var någon som trodde det. Det är ren fredsverksamhet. Alltså när man är riktigt duktig så här, då blir det så helt enkelt. Ja. Och sen har vi en annan lirare här då. Ja. Och han är ju ganska känd då, kan man säga. De flesta har hört talas om honom i alla fall. Och han är inte precis ringa kopplad till det här gänget. Såklart inte. Och om vi då kommer ihåg vad jag sa om den här Palmedutten och de här grejerna med socialistländerna då. Så kan man väl säga så här, det är väl läpparnas bekännelse om något. Det har liksom aldrig varit något annat. Det är ju ingen som säger höjer på ögonbrynen för att när man säger sosseadel, och det har ju de flesta klart för sig att det verkar ju vara lite som går ju igen i generationer de där helt enkelt. De har liksom Damberg, Palm och hela gänget där, så de har ju liksom ett påbrå bakåt i de här sammanhangen som är det ser lite störande ut helt enkelt när man tittar efter. Om man inte vet om det så kan man ju kanske leva med det. Men när man väl tittar efter tycker man att det här är ju faktiskt lite anmärkningsvärt. Att det här har passerat. Så är det ju också. Ja, den här var en kommunistisk revolutionär för vad man nu ska kalla det för. Jag vet inte, men
Finansierade var de ju i alla fall och tränade var de ju i alla fall och det tillhandahölls utrustning och det tillhandahölls utbildning av någon part för den här revolutionen, senare revolutionen i Ryssland 1917. Han var ledare för Bolsjevikpartiet där och det var ju ganska kort tid som herr Lenins saga varade på det viset. Egentligen bara, ja, man ska säga så här, Narkomfin bildades 1921, det var centralbankskommittén då, det som de som höll i pengarna, det var inte han var alltså inte betrodd att hålla på med några pengar och sånt där. Så ekonomi var alldeles för viktigt för att överlåta till några politiker. Så det fick inte han röra helt enkelt. Och han fick hjärtinfarkt då 1922, ett år efter Narkomfin hade bildats. Och i praktiken så styrde sen Stalin Sovjetunionen. Stalin var inte lika lätt att få så att säga, riktning på. Han gjorde lite som han ville, kort sagt. Han var lätt schizofren och misstänkte att det fanns infiltratörer överallt och att de avlyssnade telefonerna. Vad han nu möjligen kan ha fått den idén ifrån. Och givetvis har Stalin i västerländska medier framställts därefter. Oaktat vad han än gjorde så är det så. Och då kan man väl säga så här, om man tar det ur perspektivet av övriga händelseförlopp så kan man i alla fall inte undvika att säga att det ligger i farans riktning att någon har skarvat lite när det gäller beskrivningen av Josef Stalin i en eller annan riktning. Oavsett hur det är med verkligheten vad den var. Det känns som att opinionsbildningen, man har nog inte skitit i den totalt när det gällde Stalin. Det tror jag inte. Och när man sen då kommer ända fram till efter andra världskriget när så att säga det kalla kriget ska ta vid. Ja, då måste det ju här bli vad det blir. Alltså Stalin måste vara en kärv typ som vill sprida kommunism. Ja, sen att det var Ford som stod för industrialiseringen i Sovjetunionen, det behöver man inte tala så mycket om. Liksom. Han ingick dessutom amerikanska IG-Farben. Jaha. Och ja, man kan säga så här att om man ser på vad Bosch-affären innebar så kan man ju inte säga att familjen Wallenberg saknade kopplingar till amerikanska IG-Farben. Det kan ingen säga. Det är helt omöjligt. Det finns inte på en karta ens alltså. Ja, och att man ägde mycket aktier i moderbolaget i Europa, det kan heller ingen säga något om. Det finns inte något att diskutera om, det var så. Till och med i statens offentliga utredningar 1999:20. Det är bara där liksom. Men det hänger inte ihop. Det gör det inte. Och jag tackar Kent Werner för titeln, konspirationismens härförare i det här landet. Det är faktiskt, det är inte helt fel nu. Det kan jag ju säga rakt av alltså. Men sånt här, det finns inte i hans värld. Det finns bara inte. Helt enkelt. Han flydde till Schweiz efter misslyckandet 1905. Den här då. Och ja, sen så trummade man på. Till exempel i USA så ställde man till en börskrasch. Den här börskraschen ledde 1907-9. Det låg grunden till motivet att vi måste ha ett säkert penningskapande och så vidare. Och det säkra penningskapandet skulle garanteras genom inrättandet av Federal Reserve. Det blev jättebra för den amerikanska befolkningen. Eller inte riktigt. Några blev tämligen rika skulle man kunna säga. Andra blev inte riktigt lika rika. Men de kanske var glada ändå, vad vet jag. Och där sitter han i Schweiz nu alltså. Lev Trotsky är, man kan kolla jacken liksom. Ska köpa en bil av den där liraren liksom. Nej. Den går liksom bort. Man ser ganska lätt att den här snubben alltså, fan alltså det där vet jag inte om man helst ska ha hemma liksom med en kniv bakom ryggen. Alltså det vet inte fan alltså. Ja, han får äta med sked på middagen då, i så fall, det tror jag.
Ja, han å andra sidan vet ju var giftmorden började någonstans på jorden. Och det är som allting annat sånt, det kommer någonstans ifrån. Liksom. Och de hade klackringarna och så vände de på dem så här, och så höll på med glasen. Det är därför man får inte ha klackringar på sig vid middagar och såna grejer. Och gamla skick sådär. Ja, så han vet väl det att i Sverige vågar han inte. Det hade varit farligt. Här sprids det så här, kungamord och sånt. Det är en gammal känd tradition redan då. Ja, och det naturligtvis ligger någon form av sanning i det. Han var då ledare för den här första ryska revolutionen 1905. Han flydde till USA och värvades av häpnadsväckande nog Jakob Schiff. Ja, utbildades på Rockefellers äger i gerillakrigföring. Ja, det finns uppgifter om att han även utbildades folk på egendomar hos Schiff för säkerhets skull. Men som sagt, det spelar kanske ingen roll. Ja, vi börjar ju få liksom en litet kluster så här. 1917 kommer så andra försöket. Här. Om det är någon som undrar varför inte Vladimir Putin gratulerar Joe Biden, så kommer det garanterat stå klarare efter den här genomgången. Det är helt säkert alltså. Det går inte att missa på det viset. Här ser vi en liten resrutt och här ser vi då färjelinjen mellan Trelleborg och Sassnitz. Grundades av någon som hette Gustav Wallenberg. Ja, som hade en dotter som hette Sassnitz. Ja, alltså vi snackar inte jättemånga personer och så här kan man hålla på liksom. Ja. Här har vi då Trotskij Lenin på plats, då, eller vad jag ska kalla det för. Och så kommer Max Warburg in i bilden. Det är ytterligare en Warburg som också är släkt med Karl Warburg som satt i den svenska riksdagen för Liberala samlingspartiet och skapade Nobelbiblioteket och så vidare. Det är ju som det är nu. Han var ordförande för M.N. Warburg Bank då. Han var underrättelseofficer under första världskriget. Titta här nu, nu kommer de där in i bilden också. Underrättelsetjänster utan kontroll på telekominfrastrukturen får alltså jaga brevduvor med nät. Det är ju vad som står till buds. Ja, det står med hagelbrakan i skogen och gömma sig när de kommer då. Alltså. Skjuta ner brevduvorna. Det kan man ju tänka sig inte är så effektivt. Han öppnade för Lenins resa genom Europa från Zürich. Vi undrar blygt om han möjligen kan ha varit i kontakt med någon som hade kopplingar till Sverige. För det var ju där Lenin hamnade. När han fick sin fina nya kostym från pub. Ja, och dessutom fick pengar av högerledaren. Herr Lindman, amiralen. Var inte det lite konstigt? Att amiralen och högerledaren, var inte det konstigt att högerledaren gav bolsjevik-revolutionären pengar? Men det är nästan som man anar att det fanns en tanke. Det skulle man kunna tro, eller? Här kommer då de här så att säga lite mer udda fåglarna in i bilden. Claude Dancy är en sån figur till exempel. Det finns ett antal, låt säga 10 kanske, som så att säga är kärntruppen i det här från början. Sverige har lyckats med konststycket att köra det här helt mörkt under nästan hela 1930-talet. Helt otroligt nog alltså. Så fanns det ingen så att säga regeringsbeslut eller riksdagsbeslut på själva grundandet av det som var SAPO då. Och det hemliga polisen alltså. Och militära underrättelsetjänsten sköttes under någon som hette Adlerkreutz från början. Och det här skedde ju liksom helt på sidan. Och 1932-33 då hade alltså Sverige över 1000 stycken avlyssningsstationer. Och ni kan inte ens räkna upp 1000 stycken orter i Sverige. Nej. Och de hade 1000 avlyssningsstationer.
Ja, det berodde väl på att det fanns inte någonting mer att avlyssna sen. Det var liksom fullt. Och det här är någonting som sen går vidare då genom de här olika projekten som har varit då, och där Sverige har spelat dubbelt precis som vanligt. Och kontrollerat underrättelsetjänsterna på båda håll genom telekominfrastrukturen. Så man har hela tiden spelat båda sidor i det här, eller Sverige eller Investor ska vi väl i ärlighetens namn säga. Det är inte så att vi tror att alla politiker som har haft en plats någonstans någon gång har begripit det här. Det är helt enkelt inte trovärdigt. Det tror vi inte på. Men de har i vart fall inte förstått det och ändå varit med om det. Så då får de väl stå sitt ansvar för det, vad det lider här. Ja, ansvarig för Trotskijs återvändande till Ryssland är alltså den här Claude Dancy. Man skulle väl nästan kunna säga att han kanske hade ett finger med i spelet bakom den ryska revolutionen. Han arrangerade inte den resan sådär en passant. Apropå ingenting så fick han för sig, slog upp ett nummer i telefonkatalogen, eller ett namn i telefonkatalogen, Leo Trotskij. Jag tror jag ordnade en resa till Ryssland åt honom. Nej, så var det inte. Det här är en underrättelsetjänstgubbe. Det var så att det var planerat helt enkelt. Det var inte tur eller omständigheter bara. Så. Och han är engelsman. Och engelska imperiet var ju tidigare en stor faktor i de här sammanhangen och blev sedermera en allt mer tandlös faktor i takt med att informationsövertaget eller informationsfördelen låg ju alltid någon annanstans hela tiden. Och det i sin tur beror på växlarna och linjerna alltså. Och det här var man i farten med på 1800-talet redan och hade klart för sig att det skulle ske. Så järnvägar och telegrafer, där var man tidigt på bollen om vi uttrycker det som så. Och precis som man fick lägga ner Ponyexpressen med Lucky Luke där då. Ja, den fick läggas ner då så fort telegraferna kom på riktigt. Ja, det är ju vad det är helt enkelt. Ja, och det fanns ju alltid dubbla telegrafstationer också av någon jävla anledning. Påpassligt nog. Så det var slut med att göra affärer då på nätet i någon verklig mening eftersom det satt alltid någon och kunde hitta på det där eller komma på det där innan det här hann effektueras. Så är det också. Det är samma sak med aktiehandeln. Idag. Det sitter alltid någon där som hinner emellan. Så är det också. Så det är riggat rakt igenom och har alltid varit riggat. Det är mycket lätt att ställa till stora rörelser på börsen för den som kontrollerar systemen. Precis som det är en ganska stor fördel att kontrollera rösträkningssystemen i det här. Det är samma principer, samma modus operandi och dessutom som av en jävla händelse samma operatörer. Och vi kan ta en anekdot, det här Dominion då till exempel. Och vad finns det någonstans? Det finns i USA, det finns i Skandinavien och det finns i Baltikum. Okej. Det finns någonting mer som finns bara på de platserna. Nasdaq till exempel. Ja. Och alla de här platserna där finns i det ett och samma telekombolag. Dessutom. Men det betyder ingenting. Nej, de skulle aldrig utnyttja det i något som helst egennyttosyfte. Nej, då vet vi. Ja, naturligtvis Arvid Lindman, sedermera ordförande i högerledaren alltså, amiralen. Han som gav pengar till Lenin. Det är han. Han blev utrikesminister passande nog för Liberala samlingspartiet då. Han betalade alltså pengar ur egen plånbok eller en insamling, finns det uppgifter om också. Pengar betalades helt säkert. Och han var ju hur som helst medveten om att Lenin passerade här på väg till Ryssland. Det är helt säkert. Och det var han tydligen nöjd med. Ja. Och Claude Dancy, engelsmannen där, ordnade resor och grejer här för Trotskij. Ja, men ingen tanke bakom det.
whatsoever. Gustav Mannerheim, Finlands nationalidol, visade sig ha lite skit på manschetterna, helt enkelt. Han hade fingrarna i burken big time. Så. Alla finnar borde ta och läsa på om Mannerheim och kolla vilka han umgicks med och så att säga vad han egentligen hade sina lojaliteter någonstans. Mannerheim fick inte bli officer i finska armén från början. Han fick bli rysk officer hos tsaren. Den första som pep iväg vid den ryska revolutionen 17 var Hade han kopplingar med Wallenberg och de här i Sverige? Han var befälhavare, Vita brigaderna, finska inbördeskriget. Han medverkade för Rysslands självständighet från ryskt inflytande i en republikansk regeringsform 1919. Han är liksom den som anses som grundare till. Men han pep iväg från Ryssland alltså. Och sen kommer vi framåt i det här då. Och då kommer vi tillbaka till Sven Palme, ordförande Svensk-tyska föreningen. Det här är en mycket intressant förening. Där fanns det en gubbe som var Europas farligaste man. Han hette Herbert Lickfett sedermera. Han var ordförande för Norsk Hydro dessutom. Och han var dessutom representant för svenska IG Farben. Då. Och IG Farben i Sverige finns det fan med dåligt dokument om. Det kan man säga. Trots att Investor och Wallenberg ägde stora delar av moderbolaget. Och det må ju vara som det är med det. Och Norsk Hydro var alltså med och grundade det Nobels fredspris. Ja. Och Norsk Hydro startades av Wallenberg, finansiering alltså. Så norrmännen har aldrig haft tillstymmelse till självbestämmande. Vilket det också ska visa sig att samma sak gäller då för herr Mannerheim och hans Finland. Han hjälpte då till att de här tog initiativ till Finlands vänner att hjälpa finska Vita brigaderna tillsammans med sina söner och Mannerheims yngre bror. Det är ju redan där som man känner att Mannerheim möjligen kan ju ha känt sin yngre bror. Redan där börjar man slås av misstanken att det skulle kunna vara så, faktiskt. Den möjligheten ska inte förkastas omedelbart. Det kan vi i alla fall säkert säga. Och han satt ju då i Thule-styrelsen tillsammans med Gustav Mannerheims bror Karl. Ja, så kände han inte den ena så kan han möjligtvis ha känt den andra. Det kan ha varit så ju, eller hur? Ja, men alltså det är ju det är ju rena tillfälligheter alltihopa. Det är uppenbart nu när man lägger upp det så här alltså. Ja. Och så, ja, som sagt, det blir lite klust. Den här ser också ut som man ska liksom låta vakta barnen en mörk fredagkväll liksom. Ja. Ett klockrent exempel på en snäll och trevlig typ liksom. Ja, Gustav Hallström ja. Ja. Befälhavare svenska Vita brigaderna. Och bror till Ivor Thord Grey. Och Ivor Thord Grey är en mycket speciell person. Ivor Thord Grey, han har krigat för 13 olika länder. En fantastisk prestation. Han har en meritlista som inte liknar någonting. Han var typ OS-mästare i bågskytte och mannen till bakom Tarzan-legenderna och hade landställe uppe i Roslagen där han satt på sommaren och berättade sagor för sin granne då, som antecknade flitigt. Hon hette Astrid Lindgren. Och ja, och så vidare. Och här har skrivits en enda bok om den här Ivor Thord Grey och en
gammal bataljonschef till mig på Rådmansölandet som då ingick då i den här KB1 då, eller kustartilleribrigad 1. Ja, och då kan man säga så här att Stellan Bojerud heter författaren då, alltså en major. Och med i Militärhistoriska sällskapet numera avliden. Han var SD-are men kom väl på att det där kanske inte var så där jävla 100 med SD i alla lägen helt enkelt. Och ja, hur som helst. Han satt i riksdagen för SD också till och med. Men han var bra. Trots det lilla fallissemanget intellektuellt som man drog på sig där. Men Ivor Thord Grey, mycket speciell gubbe. Man kan säga så här att han var någon form av handelsresande i information gällande andra länders militärstrukturer. Han hade en jävla god förmåga att göra snabba karriärer militärt på olika ställen. Han var liksom rysk generalmajor, engelsk generallöjtnant och så vidare. Så det var helt otroligt alltså. 13 olika länder och inte så sällan rörande då kolonialväldes historier alltså. Kolonier, där var han ofta när det var krig. Och av någon anledning som vi kommer tillbaka till hur som helst. Hallström i alla fall. Han har varit i farten han också. Han säger sig ha inspirerat Göring till nazisternas svastika. Göring i sin tur hade inte obetydliga kopplingar till Sverige och ja, företrädesvis då Vikbolandet runt vid Norrköping där och olika familjer och gifte sig sedermera då med Karin von Rosen. Och ja, det är väl inte omöjligt att med avseende på att von Rosen var i de här järnvägssammanhangen vi såg att herr Wallenberg var med i, att de kände varann. Helt enkelt. Ja. Så vi laddar dit honom också då. Och sen har vi Ivor Thord Grey här då. Krigade under 13 faner. Det är liksom fantastiskt att man lyckas göra officerskarriär så där. Och som alla kan se, han har varit med i matchen lite grann här. Ja, vad ska vi säga? Det är inte så här jättestor chans att man som statschef vill ha någon som har sprungit runt och krigat för Gud och hela världens arméer. Om man ser det ur ett strikt säkerhetsperspektiv. Det är ännu mer korkat än att ge bort telekominfrastrukturen helt enkelt. Det var liksom tesagt någonstans ifrån för att det skulle kunna bli så. Det finns inte något annat sätt det är möjligt på nämligen. Och ja, han fick både Nordstjärneorden och Svärdsorden ifrån Sverige trots att han inte hade krigat en enda minut för Sverige. Men han hade gjort något annat tydligen. Han hade ju gjort någonting som gjorde att han fick de där orden. Han måste ju ha gjort någonting. Fast det är liksom ingen som har riktigt klart för sig vad det var han gjorde. Men någonting har han gjort, för han har dem på sig. Alltså. Det är helt säkert. Ja, och sen får man ju tänka ut vad han sprang för ärenden hit och dit. Själv då kanske. Sen har vi Charles Hambro. Det är en bankgubbe. Och ja, vad ska vi säga? Han slog samman med Wallenbergs British Bank of Northern Commerce 1920. Den här banken som den tidigare Wallenberg här startade. Och han gifte sig med Marcus Dodde Wallenbergs för detta hustru. Så om inte han kände Wallenberg så kan vi vara helt säkra på att det gjorde i alla fall den förra hustrun. Ja, men det måste vi kunna lita på att hon gjorde. Så jävla postorder var det inte ens på den tiden. Nej. Och då får vi ihop det här. Det börjar bli liksom lite tätt här uppe. Ja, Krügerplundringen, ja, det räcker att berätta om den lite snabbt så kommer alla fatta allting. Ja, tänkte jag. För snart 20 år sedan. Ja, det var lite längre helt enkelt. Men nu så är vi här där vi är. Och nu är det inte så svårt att följa ihop det. När det blir lite mer, ja, så att säga, klarläggande än vad jag tyckte det var så självklart då. Grundade Krügerkoncernen, hot mot bankhegemonin naturligtvis.
Det var deras kreditmonopol som skulle gälla rakt av och införandet av Bank of International Settlements, BIS alltså. Och det började man med 1926 redan. Började man så att säga lansera det där och det var då via Montague Norman Ring, eller Montague Norman, chefen för Bank of England. Han var alltså chef för Bank of England i 24 år, va? Tror jag det var. Och de sitter på 4 års mandat. Det var ju bra gjort av honom. Det får man ju säga så här. Ivar Kreuger var storägare i LM Ericsson då och förstod väl det här med telefonen var ju hyfsat viktigt med avlyssningen. Det gick ju så där om någon annan hela tiden visste vad man gjorde. Det var inget framgångsrecept, kort sagt. Han avyttrade innehav till AT&T och Sostenes Ben. Och det här var så att säga en animerad relation mellan Sostenes Ben och Wallenberg av någon anledning. Man kan väl säga så här att Kreuger la i alla fall det lite utom räckhåll då, men det visade sig sedermera att det tog man bakvägen via AT&T. Så det hjälpte inte. Nu ska vi se. Och har vi då Marcus Dodde Wallenberg här, häradshövdingen alltså. Han ingick i Credits Arbitration Committee 1932. 1932 i mars, 12 mars, var alltså den dagen då Ivar Kreuger gick ur tiden. Och det här skedde alltså 7 dagar efter den franske premiärministern Aristide Briand dog. Det skedde på begravningsdagen helt enkelt. Aristide Briand var också inte heller så förtjust i det här klustrets verksamhet. Det var ingenting han uppskattade, men då hade de ju som tur så han dog där och så var det ännu lite mer tursamt då den 12 mars för då sköt sig Ivar Kreuger. Och sen på pingstdagen då samma år så hade Takahashi en fruktansvärd tur för då lyckades militärfalangen i Japan, den svarta draken, lyckades då mörda den japanska premiärministern Inokai. Och ja, sen var det mycket lättare i Japan helt plötsligt, allting. Och så kan man säga så här att efter det så började japanerna köra ganska hårt med folkrätten. Man visar alltså att man tyckte att det här med folkrätt är överskattat. Och det gjorde man i Manchuriet till exempel, i Kina. Och man lovade högtidligt då att ja, vi kommer sköta oss och vi kommer göra det och vi kommer göra det och så gjorde man tvärtom hela tiden. Då. Men då var så att säga bollen redan i rullning i det här. Och Marcus Dodde Wallenberg gjorde alltså LM Ericsson till sitt skötebarn. Och vad han skulle med det till, det kan man ju fundera på idag. Vad han hade för tanke bakom de här grejerna långsiktigt. Och han hade dessutom då uppfostras som barn då med Hambro-familjen som startade verksamheten. De här är engelsmännen alltså. Så, men de kände förmodligen inte varann så bra. Nej. Visst, det kan vi säga. Så. Och så kommer in en amerikan i det här. Och det är klart att Amerika var en faktor i det här redan då. Men man ska ha klart för sig att de här grejerna fattar Donald Trump. Det är helt säkert. De här grejerna fattar Vladimir Putin. De här grejerna fattar Recep Tayyip Erdogan. Såklart. Och de här grejerna fattar Xi Jinping. Helt säkert. De har sett det här från insidan allihopa. Och vet precis vad det här är för någonting. De gör sig inga illusioner om att det är något annat. Det är helt säkert. Om inte annat kan de kolla på varumärket på telekominfrastrukturbolaget. Så kommer de hitta det där. Eller de som tillhandahåller kärnteknologin i deras egen telekominfrastruktur. För det är alltid samma sak. Helt enkelt. Amerikansk bankir satt i Credits Arbitration Committee med Marcus Wallenberg. Beskrev Marcus som sin mentor. Ja, man kan väl säga så här att Marcus Laurentius Wallenberg, han satt i varenda jävla kommitté som hade med hanteringen av Tyskland att göra efter Versaillesfreden.
Han stod för, så att säga, reformeringen av det tyska banksystemet i det här. För att det skulle, så att säga, anpassas till BIS som infördes 1931 och fanns kvar under hela upptakten och kriget och finns fortfarande kvar idag. Det var liksom inte Hitler som kom med några grejer hit och dit. Det var aldrig aktuellt. Han är inte alls på den här banan. Han finns dock i de här kulisserna, det gör han ju. Absolut. Han är naturligtvis familjevän med Erland Dall, McKittrick. Det kan man säga att familjen Dall och familjen Wallenberg var uppenbarligen hyfsat goda vänner i alla fall. Och de jobbade på en advokatbyrå som heter Sullivan Cromwell. Sullivan Cromwell höll på med juridik kring kolonierna. Alltså kolonialväldets exploatering helt enkelt. Juridiken kring det höll de på med. Så det är ju liksom inte så där jätteoklart vad de försörjdes på. Så. Och bröderna Dall, John Foster och Alan Dall, den ena blir alltså amerikansk utrikesminister och den andra blir CIA-chef. Så småningom. Och så får vi ner honom här. Och sen har vi Voldemar von Kniren. Det är Kniren-familjen kommer in och där finns kopplingar till Palme-familjen kan vi väl säga. Lite sådär. Typ Olof Palmes morfar eller sådär. Men han kanske inte kände sin morfar, det vet inte jag. Ja. Och han var far till Ottokar von Kniren, nazisternas bankir i Dresden Bank, men han kände inte heller Wallenberg. Och Palme, mentor till Alfred Rosenberg, nazisternas chefsideolog, naturligtvis. Men att han skulle känna dem, det kan ju inte tänkas. Det kan ju inte vara. Det var ju inte IG Farben som finansierade nazisterna. Jo, det var det ju. Jaha. Ja, och då var Wallenberg huvudägare då, eller stor aktieägare i vart fall. Ja, det må vara som det är. Släkt med August, styrelsemedlem i IG Farben. Då. Det finns ju naturligtvis fler i det här som man kan ta upp, Hermann Schmidt och så vidare. Så. Men om man ska ha det någorlunda överskådligt, det här nu blir det skrattretande istället hela tiden. Man tar med de här räcker ju så här. Det här går ju att brodera ut hur mycket som helst, det blir bara värre. Ju mer man så att säga, vidare man tar ut svängarna. Helt enkelt. Så det är så, ja. 1939 etableringen av underrättelsetjänstkollektivet då kan vi säga, men avlyssnande hade man gjort bra för länge sedan. Alltså det, ja, som sagt. Chef för underrättelsetjänsten C-byrån med Stockholm som spioncentral då. Och ja, Stockholm har ju varit en spioncentral, det var ju som diplomatträsket då under andra världskriget. Och Thulehuset och Thulesällskapet spelade ingen ringa roll i de sammanhangen. Helt enkelt. Etablerade finsk underrättelseinhämtning mot Ryssland. Oj, jaha. Nu ska vi se. Chef för underrättelsetjänsten C-byrån med Stockholm etablerade finsk underrättelseinhämtning. Jaha. Finnarna vill inte ha det själva alltså. Vem var det som gick med på det där? Kan Mannerheim ha varit med på det? Det finns skäl att misstänka att det finns i alla fall skäl att misstänka att Mannerheim kände till det. Eller? Det finns nästan ingen möjlighet att tro att han inte kände till det. Ja, på tal om det ena och det andra. Han ledde operationen Stella Polaris när man skulle hämta hem den här finska underrättelseinhämtningen till Sverige. Den fick inte finnas kvar där helt enkelt. De där arkiven skulle hem och det skulle ske igår vid det tillfället. Ja, och så har vi honom på kartan också. Helmut Ternberg är en annan figur i det här sammanhanget, underrättelseagent i Stockholm. Han var lite på resande fot till och från. Springpojke mellan Sverige, Finland och Ungern. Faktiskt. Och Ungern kommer tillbaka. Det finns en Raul-typ som har kopplingar dit.
bror till Raoul Wallenbergs gudfar för säkerhets skull. Men ingen kände varann. Ja, okej. Då kör vi vidare och ser om det finns några fler som inte känner varann. Ja. Raoul Wallenberg drev mellaneuropeiska import- och exportföretaget mellan Ungern och Sverige. Okej? Vad kan tänkas rymmas under det liksom, företagskonceptet? Det kan ju få in en hel del där faktiskt. Så det måste man säga. Det ger utrymme för vidlyftigheter, kort sagt. Affärspartner med Rudolf Christensen, vars syster var gift med Karl Wolff, Himmlers närmaste man. Ja, och herr Himmler, han hade helt missat då att vad Raoul Wallenberg höll på med. Han hade det nästan i köket, men han upptäckte det aldrig. Eller också var det väl så att Himmler kanske fanns under galoschen eller klacken på stöveln också. Det kan ju ha varit så. Och eller, det är svårt att se att det inte var så. Kommer det visa sig. Marcus Dotter Wallenberg, han är återkommande figur i de här sammanhangen. Skötte svenska-engelska förbindelser under andra världskriget. Då. Och som sagt, någon utrikespolitik behövde vi inte bedriva från politiskt håll. Den skötte så att säga Investor i den delen. Och sen var det inte mer med den saken. Det var hela saken. Mentor till chefen för BIS, Thomas McKittrick, ordförande för LM Ericsson. Och så kör vi sådär. Och så har vi Jacob Wallenberg, ordförande för SEB. Skötte tysk-svenska förbindelser under andra världskriget. Det är ju som lite sådär halvlarvigt här. Men de känner ju liksom inte varann. Men England och Tyskland ligger ju trots allt i krig. Vem var utrikesminister under tiden? Östen Undén, va? Till exempel. Var det nog. Jag tror Östen Undén kom efter och han... Alltså Christian Günther var först, men så tror jag det tog slut där någonstans vid slutet någonstans. Och så Washingtonförhandlingarna, då fick Östen Undén kliva in och försöka rädda upp det politiska anseendet som det hade Christian Günther kraschat totalt vid det tillfället. Och alltså, Göteborgs Sjöhandelstidning, Torgny Segerstedt, han skrev rätt ofta rätt raljerande om Christian Günther. Så det var ju väl inte någon det var ingen statshemlighet vad egentligen Christian Günther höll på med för någonting. Det var nog mer allmänt känt helt enkelt. Och han skrev dessutom en massa falska intyg då till amerikanerna. Och det där gick inte först. Det måste ha blivit någon politisk kris där någonstans. Så det kan ju tänkas att Per Albin Hanssons hjärta fick nog av det här spelet. Helt enkelt. Och han åkte tunnelbana eller spårvagn då på den tiden. Ja, så på Alby, va? Stationen. Man kan tänka sig att det hade med saken att göra i alla fall. Hur som helst, Jacob Wallenberg belönades med tyska örnens orden av Hitler. Och ja, det var väl konstigt. Det här gänget som inte känner varandra och inte har planerat ett jävla skit. Det är ju märkligt ändå. Så har vi Mannerheim igen. Överbefälhavare under finska vinterkriget. Var med och etablerade signalspaning mot Ryssland, ställa Polaris. President 1944, blev romantiskt med... Men de kände inte varandra. Eller hur? Give me a break liksom. Ja. Charles Hambro som sagt satt i styrelsen på Bank of England. Det gjorde Montagu Norman också. Chef för underrättelsekontoret SOE. Verkade i Sverige under andra världskriget. Övervakade Manhattan-projektet för Storbritanniens räkning. Ja, Lise Meitner satt i Ljungaverk. Helt säkert. Och höll på med sin spjälkning av atomkärnor. Där tillverkar man tungvatten. Man sa att det gjorde man i Rjukan främst. Man kan säga så här att man byggde rätt mycket rejäla omlastningsanläggningar och underjordiska
fabriker. Man rensar ur ett stort fjäll där uppe för att få in de här tågsätten. Ja, och omlastningar. För det gick inte att köra tungvattnet genom Sverige. Det finns till och med på Länsmuseet i Härnösand, finns tungvatten därifrån. Så det är liksom inte, det var bara små mängder säger man då. Men varför, om man nu skulle tillverka massa saker, så varför gjorde man den där då? Underjordiska anläggningen i fjället för? Vad hade man den till? Det var så hemligt för allting. Ja, när man kunde inte köra dem, utan man fick köra tågsätten ut och så fick man köra det på utsidan ner istället. För det hade blivit jävla väsen om det kom fram att man körde tungvattnet genom Sverige. Helt enkelt. Här är Sporborg, då Charles Hambros närmaste man. Styrelse för Hambro Bank. Kontraspionage i Sverige under andra världskriget. Sägs vara arkitekten bakom Stay Behind-rörelsen. Och Stay Behind-rörelsen är ju en sån kuliss, eller vad vi ska kalla det för, som ändå manifesterar den djupa statens förekomst. Så. Och de här finns ju naturligtvis med ända fram i våra dagar, fram i Estonia och sådär. Stay Behind-rörelsen är alltså det är en skuggregering eller så, kan man säga. Pierre Gyllenhammar till exempel var då tänkt att leda den här, på pappret i alla fall, men han visste ju liksom vem som var ägare till Volvo. Han hade inte det oklart för sig på något sätt. Så, ja, och så vidare. Så får vi dit honom också. Och sen har vi Claude Dancy igen då. Startar Z-organisationen, tar över MI6. Det här är alltså brittiska underrättelsetjänstföreteelser. Privata intressen kontrollerar nu underrättelsetjänsten i England. Och de här privata intressena är de här figurerna vi har sett här. Ja. Så man behöver inte vara så där jävla förvånad över vem som kontrollerar kärnteknologin i den brittiska telekominfrastrukturen. Det kunde liksom aldrig bli någon annan helt enkelt. Det blev bara som det skulle. Och det var ända bak till tiden då Ericsson etablerade sig i Indien. Ja, som sagt, det börjar bli lite tydligt. William Stevenson lånar pengar av Hambro Bank. Han är förresten ganska lik någon som känner igen honom. Piers Morgan. Ja. Eller hur? Skickas till USA för att opinionsbilda om andra världskriget och etablera en amerikansk underrättelsetjänst. Det fanns då någonting som hette Black Chamber vid den här tiden, som någon som heter Marlborough Churchill, en kusin till Winston, hade fixat till. Och då var det definitivt bara kolonialväldesfasoner. Ja, det var inte brorsor, för fan, så de behöver inte ha känt varandra så mycket. Och den brittiska var ju alltså kontrollerad av privatintressen. Vad fan liksom. Ja, det här är i alla fall verklighetens 007 då. Den här figuren. Kan vara lite kuriosa att veta. Och William Donovan är en annan sån här militär figur. Han startar upp OSS då. Etablerar sig i Rockefeller Center i New York. Ja, och Rockefeller är fruktansvärt beroende av telefonverksamhet kan man säga. Värvar i sin tur Alan Dull från advokatbyrån Sullivan Cromwell. Ja, och där kommer alltså Alan Dull in i underrättelsetjänsterna. Han blir sedermera CIA-chef. Och hans kopplingar in i det här klustret med de här svenska intressena är helt uppenbara. Det går inte att varken ifrågasätta eller någonting annat. Det är kort sagt bara som det är. Här är herr Alan Dull och han var ju CIA-chef då. Han måste driva på för opinionsbildningen kring det kalla kriget och till exempel sådana här tokerier som Grisbukten och så. Det fick han sparken för av Kennedy. Helt enkelt. För det var en ren teater det här också. Och kalla kriget var ju någonting som man behövde. Och man behövde ju en fiende för att motivera varför man ska ha så helvete stor militärmakt. Ja, då måste man ju så att säga underblåsa teorin om att det här är farlig den här fienden också. Och Stalin, han är ute efter att
utveckla det här som expanderar över hela världen. Sprida världskommunismen liksom. Jo, men den här kommunismen liksom, har inte den här högerledaren här från början. Arvid Lindman, har inte han mer med det att göra? Eller vad sägs om familjen Myrdal, salig hädangången nu, Jan Myrdal? Ja, vad sägs om dem då? Han var förste man på banan på varenda kommunistdiktatur liksom, från västerlandet. Men det har ingenting att göra. Och den här Palmedutten startar till och med kommunismen i Indien. Och släkten Palme sitter inte alls ihop med det här heller. Det är ingen som känner någon i de här sammanhangen. De sitter visserligen i samma styrelser, de sitter i samma partier. Släkten Palme satt för Liberalerna också. Där början 1905 och sen har det här grenat ut sig. Det har aldrig funnits någon liksom, politisk opposition i någon egentlig mening i någon som helst sammanhang här alltså. Det är ju helt uppenbart, man har kontrollerat båda sidor jämt. När parlamentarismen infördes så var den korrumperad, punkt slut. Det är bara så. Den var lika korrumperad som telekominfrastrukturen. Rakt av var det så. Ja, Allen Dall var hur som helst Wallenbergs advokat i USA vid Washingtonförhandlingarna för säkerhets skull. Hade Stevenson som mentor och chef för europeiska OSS med bas i Schweiz. Schweiz var inget land, inte ens då. Det var en gangsterliga som Muammar Gaddafi sa. Och man kan säga att både Schweiz och Sverige blev neutrala vid Wienkongressen 1814-1815. Av en anledning. Att kryptograf hamnade i Schweiz, det var ingen tillfällighet. Och kryptografs finansiering till Boris Hagelins finansiering för att köpa kryptograf från början var vem som stod bakom den? Jo, Wallenberg. De första stora orden som kryptograf fick, det var till Frankrike. Men för säkerhets skull, för att inte gå miste om någonting i det här, så skulle de här 3000 kryptografmaskinerna, de skulle tillverkas av Ericsson. Men, det hänger inte ihop. Franklin Delano Roosevelt, hyllad amerikansk president. Men, det är inte bara Mannerheim som har haft fingrarna i alltså. Amerikansk president under Nazitysklands uppgång och fall införde till exempel Glass-Steagall för att det här systemet inte skulle bli skuldmättat för fort. Det vill säga investmentbanker fick inte blanda sig med vanliga traditionella in- och utlåningsbanker. De måste hålla separata. Det här gick inte längre, det här fick tas bort under presidenten Clinton och därmed kunde kreditexpansionen ta fart. Man kunde alltså börja belåna finansiella instrument, alltså ta finansiella instrument som säkerhet för att skapa ytterligare pengar och så vidare. Och då kunde man få upp kreditmassan igen. Det här var ju på väg att bli skuldmättat naturligtvis. Det eviga återkommande problemet som de ska försöka hantera. Men nu går det inte längre. Nu är det slut hur de än gör. Så, lite kul. Han är alltså sonson till Warren Delano och klasskamrat till William Donovan som jag sett tidigare. Hade finansiell rådgivare vid namn James Warburg. Jaha. Ja. Det var ju lite tråkigt kanske för honom och hans trovärdighet. Erik Warburg, han son till Max Warburg, skötte amerikansk-brittiska underrättelseförbindelserna. Ja, det är Warburg-familjen här också. Ja, satt i styrelsen för Kuhn Loeb för säkerhets skull. Baron Kurt von Schröder eller så. Kurt Schröder i alla fall. Den där bilden då är han inte så nöjd med tillvaron faktiskt. Men det här har det gått lite smått med så att säga de juridiska framgångarna. Så kan man ju säga så här. Ja, det har gått lite så där. Det står liksom Nürnbergprocess på nästa kort här. Ja. Banksläkten, det gick inte så illa ändå, naturligtvis inte. Det ordnas ju. Men ändå. Banksläkten Schröder då. Ordförande för AT&T's dotterbolag i Tyskland. Samarbetade med Hambro givetvis via proxy då.
Och nu börjar vi närma oss lite här. Allendal igen, chef för europeiska OSS, ordförande för Schröderbank. Han är alltså, förhandlade direkt med Hitler för Kühn och Lobs räkning. Man ska ändå ha klart för sig att Wallenberg förhandlade alltså med Himmler om att avsätta Hitler. Och Abwehr hade avlyssnat det här och visste om det, och Hitler gjorde ingenting åt saken. Så om ni undrar varför de inte gör någonting åt Wallenberg så var det redan på den tiden så att den hemska diktatorn inte heller gjorde någonting åt saken fast han visste om det. Så är det. Och varnade för att hans Hagelin-kryptograf avlyssnades via Ungern-Finland. Det var ju det där Hagelin, ja. Det där, ja. Just det, de där som tillverkades av... Ja, det var de, ja. Igen. Ja, men eller hur? Carl Bonde. Ja, gift med Ebba Wallenberg. Gömde den finska informationsinhämtningen efter Stella Polaris på sitt gods som låg till grund för dagens FRA. Den behövde gömmas, den här informationen alltså. Ja. Det var väl någon utländsk makt som ville ha tag i den kanske, eller också så var det gömmare för insyn från det svenska folket. Möjligen. Ja. 1945 New World Order införs. Nu är det paus. Ja, då fortsätter vi dagens övningar helt enkelt. Det är en bekant figur, har jag sett förut. Ja, man blir lite smått trött på att höra hans röst mellan varven. Så där ja. Vi går tillbaka till de här istället. Det är här vi befinner oss idag, som sagt, som vi började. Ni förstår ungefär vad det handlar om. Nu, det är svårt att se den här rännarbanan innehåller någonting annat i utvecklingsväg än vad den faktiskt har inneburit. Det kunde inte bli på något annat sätt. Vi har sett hur det här berör Kina, det berör Ryssland, det berör USA, det berör Turkiet. Den här Gustav Oskar Wallenberg var alltså envoyé i Turkiet under 1920-talet. Han var så involverad i händelserna i Mellanöstern att han till och med sa upp sitt svenska medborgarskap och blev turk. Helt enkelt. Så blev den turkiska Wallenberg också för säkerhets skull. Han var givetvis med vid freden vid Lausanne när man styckade upp det ottomanska riket. Det tror väl någon det. Kopplingarna bakåt tror jag inte vi behöver gå igenom en gång till. Det har vi just gjort. Ja. Och att telekominfrastrukturen, kärnteknologin i Turkiet har haft en ägare. Det har. Att Telia däremot drar sig ur Turkiet nu och tar en förlust på 10 miljarder. Det beror på att det är bråttom. Helt enkelt. Det finns ingen tid kvar. Tiden är slut. Där. Recep Tayyip Erdogan, han har givetvis inte gratulerat Joe Biden. Och lär inte så göra heller. Så enkelt är det. Faktiskt. Och det här gick ut och skapade Mellanöstern som en konfliktzon grundat på det som var då Sykes-Picot-doktrinen och det som var Balfour-deklarationen. Men det här var ju så att säga egentligen bara kulisser. Egentligen så kontrollerar man ju då det som var tänkt att bli staten Israel. Av det skälet att det skulle utgöra ett lås mot att strategiska naturresurser rörde sig upp genom Israel, det palestinska mandatet då, upp till den eurasiska landsträckningen då. Det är samma gamla metod. Hela tiden. Det är liksom likadant hela tiden. Så om man väl sett den här metoden, då är det inte så där jättesvårt att liksom förstå varför spelet ser ut som det gör. Som när Ryssland etablerar nu en flottbas i Sudan, till exempel. Det är ju för att insegling till Röda havet går där och sen går vidare upp till Suez. Och att det är så mycket pirater där.
Ja, det är också för alla viktiga laster går där hela tiden, den vägen. Och sen vill man naturligtvis inte från den djupa statens sida att det ska grävas en massa jävla järnvägstunnlar från Afrika upp till den eurasiska landsträckningen. Det är ju en katastrof. Och om till exempel, det är ju det som konflikten gäller i Jemen. Att det inte ska gå att bygga några järnvägstunnlar. Det är ju liksom det handlar om det här. Så hela det här stora spelet, det är ju hela tiden kontrollen över strategiska naturresursflöden. Det är ju det. Och sen är ju hela det moderna kriget alltså 80% informationshantering. Det är ju alltså mindre än 5% idag som består av kinetisk militär verksamhet, det vill säga verksamhet där man flyttar militära saker, kulor, krut, gubbar, koktrossar eller drivmedel eller vad det är för någonting. Det är en väldigt, väldigt liten del och väldigt obetydlig del. För som vanligt är det så här att har man opinionen med sig, ja, då är en sak. Har man den inte med sig, en helt annan sak. Så. Och det här tar sig då uttryck i det här. Och vi kopplar tillbaka till det här avslutet, det här New World Orders införande. Där hade man såklart klart för sig. När Hitlerprojektet hade åkt av vägen, då måste man ha något annat som motiverade den här militära upprustningen för det militärindustriella komplexet. Dwight Eisenhower höll ju ett tal om det här och förklarade då att den här måste man så att säga hålla efter, den här draken, den kommer växa och den kommer äta upp där. Nu är ju inte Eisenhower något sånt där stjärnexempel på föredöme då, det är han ju inte. Men i alla fall, han så mycket dåligt samvete fick han, och så han sa ju det då. Och det här är väl det som är en ganska central del i det här. Det här är alltså kryptograf, det är startat av Boris Hagelin, det här sitter ihop med Argentina, den här Dagmar Hagelin, och det sitter för övrigt ihop med vad heter han? Sven Wollter. Och för Sven Wollters bror, han var svensk ambassadör i Argentina när den här Dagmar Hagelin blev mördad. Och och så är det de här gamla bolagsintressena bakom. Det finns en större historia bakom det här. Det här är inte riktigt bara så banalt som någon brud som blev mördad sådär lite apropå ingenting. Och Boris Hagelin, det är alltså Krypto AG, och nu är det dags på grund av att man har sålt de här riggade krypteringsmaskinerna och lurat hela världen och spelat dubbelt med alla underrättelsetjänster och avlyssnat dem också. Och man säger då att CIA ägde då kryptograf. Chefen för CIA när det här iscensattes var advokat och hette Alan Dall. Och han var helt säkert beroende av telekominfrastruktur. Så enkelt var det med den saken. Och det här höll ju på rätt länge då, och sen är det naturligtvis kryptovalutor och annat inblandade i det här också. Finns också kopplat till Krypto AG, passande nog. Och det här är ju det som sagt, de här underrättelsetjänsterna som sa från början, att CIA är ju liksom en organisation som är så stor. Så det finns ju liksom säkert ingen på hela världen, på hela jorden, som vet hur stor den här egentligen är. Och jättestora delar av den där strukturen bygger alltså på att det är svarta pengar inblandade. Och de måste ha de här, så att säga, kunna röra de här pengarna i banksystemet också. Så att man konstaterar nu att Swedbank är då inblandad i den här härvan som nu har blivit enormt mycket större. Det är ingen slump heller. Och att Ericsson har gått med på att amerikanska justitiedepartementet får fullständig insyn i allt vad Ericsson har för sig från i november förra året. Det finns inte en så liten tanke bakom det. Det finns en stor tanke bakom att göra så här.
Och de går ändå med på att ta ett vite på 10 miljarder spänn och släppa in amerikanska justitiedepartementet. Den här släggan som kom som vi börjar med då, med att de här 26 svenska länderna, eller europeiska länderna, EU-länderna, och att det är förbud mot att ha samröre med Panda Electronics och så vidare. Och det kan man säga så här att den här kommer nu, men den hade kunnat komma tidigare också. Men det finns som sagt mer. Och det här portioneras ut i precis så stora delar som man bedömer det finns grogrund för opinionsbildningsmässigt. Det är liksom ingen idé att ta en massa saker och det bara blåser förbi. Det gäller att ta tillräckliga delar. Och sen när man har kommit till en viss given nivå, som nu till exempel, när det konstateras att Sidney Powell gör som hon gör nu, det vill säga säger att release the kraken. Jag ska jaga fast varenda en. Så, ja. Då, och SVT går ut och skriker, ja men Joe Biden har vunnit valet. Okej. Han har vunnit valet, ja visst. Och Trump går ut och säger, jag kommer acceptera resultatet av rättsprocessen. Och då kan man ju tänka sig så här, nu är det lite pressat. Nu skulle det vara riktigt dåligt om det kommer fram att Raoul Wallenberg har tagit betalt för att rädda judar ur koncentrationsläger som hans släkt har satt i koncentrationsläger. Det skulle se helt värdelöst ut. Och den där herr Stalin som vi pratade om tidigare, han har ju sagt så här: nej, vi lämnar inte ut någon information eller vissa givna handlingar om den här Raoul Wallenberg. De ska vi använda för utpressning av de som har samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Vilka kan han mena? Så måste det vara. Det måste vara Rothschild eller rymdödlorna, det är bara det. Eller satanisterna och frimurarna. Det är den enda möjliga förklaringen, faktiskt. Ja, och det här är planlagt sedan väldigt, väldigt länge. Och det är någonting som folk har lite svårt att... De tror att det här skjuts från höften. Det gör det inte. Det skjuts ingenting från höften. En sån som Sidney Powell lånar sig inte till vilket skit som helst. Och om man tittar då på den här intervjun där hon är intervjuad av ett Fox-program då, så kan man ju säga så här, det är nästan väl anmärkningsvärt när programledaren faktiskt säger så här: ja, vi får ju vara väldigt tacksamma för att you're in charge of this operation. Jaha, så konstigt. Och då kan man ju tänka sig så här, vem visste var liken var begravna? Helt jävla assäkert. Det visste Michael Flynn. Att Sidney Powell försvarar Michael Flynn, som har haft insyn i varenda jävla underrättelsetjänst, tillräckligt mycket för att de ska göra en sån här fälla för honom, för att få bort honom. Det hon säger nu, hon har på fötterna nu, det är helt säkert. Och det finns fortfarande kvar folk inne i underrättelsetjänstkollektivet som så att säga verkar för rätt sak. Och det går inte att rusa ut och börja häkta folk eller frihetsberöva folk hit och dit. För det blir en jävla massa spin-off-effekter av det. Alla människor som vet att de har gjort något fel, de här, ja, om vi säger så här, om det finns en triljon mördare då, eller vad de kan vara, jag vet inte, de är ju rätt många i alla fall på CIA, så de är jävligt många. Sådär. Ja, och det är inga som vet, men de finns ju inte exakt på lönelistan om man säger som så då. Med hemadressen, och det är ju inte så, utan det fungerar på något annat sätt. Det fungerar via skatteparadis och såna grejer, och det sitter i sin tur ihop med brittiska kronan, kungahuset och så vidare. Och nu har amerikanska skattemyndigheten insyn i det där. Ja.
Men det går inte att tro att man kan börja häkta en massa folk och frihetsberöva folk hit och dit utan att de där människorna reagerar. Och en sak är fullständigt säker, att de har sitt vanliga jobb. Det är inga trevliga jobb de här människorna håller på med. Och ska du då släppa lös dem där i det här nu, ja, då är det ett kaos som man kan få på halsen som man inte vill ha på halsen. Alltså. Det är helt säkert, det är helt onödigt. Utan det här måste spelas på det sättet så att man har opinionen med sig hela tiden och har uppbackning av rättssystemet. Jag menar, det är jättemånga som tycker att man måste hämnas. Liksom. Vi vill se straff. Och det där är inget lämpligt alls. Det måste bli en rättslig prövning av vad som har laga grund och vad som inte har det i det här. För det är det enda vi har att luta oss. Vi har otur här i Sverige på det sättet. Vi har ingen maktdelningsprincip här som andra länder. Som av någon jävla händelse så har vi någonting som heter folksuveränitetsprincip. Ja. Och hur ser det ut om vi tittar då? Varför tror ni, om vi har det här, varför tror ni då att Robert O'Brien säger när han är här och tittar på den här hiphopparen som han är bråk och säger så här, nej, rättegången är väl inte så jävla intressant. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Det här är alltså den nuvarande nationella säkerhetsrådgivaren i USA alltså, som säger att när vi tittar på hiphop så handlar det inte om hiphopparen. Det handlar om det svenska rättssystemet. Jaha, så fint då. Passande. Det är samma gubbe som säger att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Men han har inte klart för sig de här grejerna med de här konstellationerna bakom, hur den här strukturen sitter ihop historiskt. Det har han inte bemödat sig att ta reda på. Och framförallt så klarar de lojala delarna av underrättelsetjänsterna inte av, och de klarar inte ens av att gå ner i arkiven och titta efter. Det är för långt, det är för många trappor. Eller så. Ja. Och vad händer idag då, eller igår? Gina Haskell, tortyrtanten, får inte vara med på säkerhetsmötet med Donald Trump. Ja. CIA är utanför. Så vi befinner oss i en situation där man kan säga att CIA är ingen liten operation eller operatör. Och om man tittar på historien i Mellanöstern till exempel med den här irakiska eller ambassaden i Bagdad som är då världens största ambassadbyggnad. Där så att säga, logistiken för de här ISIS-fasonerna och så att säga, arabiska våren, den här skiten. Det har ju så att säga arrangerats härifrån. Och så att säga, transportvolymerna, de är ändå registrerade alltså, som saker som transporteras. Men tyvärr så får man ju inte gå igenom diplomatpost på det sättet. Även om det är stora containrar. Och det är därför utrikesdepartementet är så att säga lite känsligt i de här sammanhangen. Och det är därför man har satt en sån som Mike Pompeo där. Före detta CIA-chef. Först kommer Mike Pompeo in, etablerar en stabil grund för att kunna stoppa in Haskell. Och om Haskell spelar med eller inte spelar med, det kan vi ju låta vara osagt. En sak är helt säker, hon har i alla fall de här black sitesen och så svarta lägren som man har runt om överallt i Europa, då är hon medveten om, det är helt säkert. Så. Och om hon har så att säga köpt sig fri från eventuellt straffansvar eller om hon kanske rent utav inte har något straffansvar i det där, det kan vi väl låta vara osagt. Men signalen är i vart fall, man utelämnar ju inte gärna CIA-chefen och sen tror att ingen ska reagera när det handlar om säkerhetsgenomgångar. Men någon måste ju tycka det verkar konstigt. Borde inte hon vara med där, liksom, den utrikespolitiska säkerhetstjänsten? Det kan man ju tycka. Eller? Ja, hur som helst, det här kommer att rulla dit det lutar. Det så. Jag rullar, Volvo är det på latin. På tal om ingenting kan man ju tänka sig i de här sammanhangen också. Kullager alltså. Ja, det var väl lite käckt sådär. Och då ska man veta att Sven Winkvist som startade SKF då, eller startade Volvo också. Han hade monopol på kullagerförsäljning och
vapentillverkning i hela den naziockuperade zonen. Jaha. Men det var ingen som kände någon som visste någonting om något. Det bara råkade bli så här alltså. Ja, och de behöver alltså Sovjetunionen och det kalla kriget och vi hamnar i Korea. Såklart. Sidney Powell tycker alltså att det är time to release the Kraken då. Och sen tar det här vägen efter andra världskriget så uppstår Koreakriget. Man delar upp Korea. Vem som säljer reaktorutrustning och så vidare som gör att Iran och Nordkorea kan bli kärnvapenmakter, det är ABB. Såklart. Och uppfinnandet av atombomben, Lise Meitner. Kärnklyvningen. Systersonen, om det är brorsonen till henne då, uppfinner tändningsmekanismen. De träffas i Mölndal på jularna. Ska vi slå vad om att de kände Warburgs också? Hon fick ju aldrig Nobelpriset för det här med kärnklyvningen. Nej men då så. Det hade väl varit lite uppenbart kanske. Man vet ju inte. Sådär. Ja, de här opinionsbildningsprisen från Nobel, deras saga är all. Helt enkelt. Det håller inte längre. Alla fattar att det där är teater. Helt säkert. 1931 i kemi. Otto Warburg. Ja, Warburg, ja. Samma. Ja. Cancer, lever på socker. Sen blev det inte mer med det. Nej. De ägde ju alla läkemedelsföretagen. Ja. Men det var ingen planering bakom det här, eller? Nej, inte någonting alls faktiskt. Det har bara blivit så. Och vi kan väl säga så här, som vi sa från början, amerikansk militär har gjort en liten räd och det här är Gomert då, och han kan ju tyckas vara lite aggressiv, men han håller sig faktiskt rätt saklig om man lyssnar på honom. Sen blir han ju förbannad för att det är som det är. Och ja, precis som man var förvånad, han måste ju veta. Ja, men man får förlåta dem som så att säga i alla fall tar bladet från munnen nu. Sen att de inte har kunnat göra det tidigare, då har väl de bedömt att nu, ja, då är jag färdig och sen blir det ingenting. Jag kommer aldrig i mål med det ändå. Och det kan man väl ha en viss sympati för, att sådana yttringar kommer vi se prov på, och speciellt i det här landet. Men vi har ju liksom ingenting, när det gäller rättssystemet, liksom, vi har ju ingenting att hoppas på. Vi har ingen maktdelningsprincip så att, ja, här sitter ju till exempel tillsynsenhet eller tillsynsorganet för domstolsväsendet, det sitter själv i högsta domstolen. Ja, men alltså det är typiskt svenskt. Liksom. Och om vi tänker oss då att det är bankernas pengar som styr den ekonomi som kontrollerar politiken, och regeringsformen 1.1 innehåller följande lilla trevliga ordalydelse, att all offentlig makt utgår ifrån folket. Jo, men den offentliga makten är ju beroende av ekonomi, och ekonomi är beroende av bankerna. Så blir det ju inte så mycket offentlig makt kvar då kan man säga. Det blir ju noga räknat ingenting. Faktiskt. Och det här är ju så här nära näsan. Det är inte längre bort. Det är inte svårt att förstå på det viset. Och vi kommer ju någonstans att tvingas, som jag sagt några gånger tror jag, att en viss självbildsrevision kommer ju faktiskt att krävas av den svenska befolkningen i det här sammanhanget. Vi har ingen chans att få någon förbättring om inte fler förstår det här till en större del och i en större utsträckning. Och det är ju lite grann det här att ja, jag har blivit så mycket bättre på att förklara. Nej, jag har inte blivit bättre på att förklara. Jag låter exakt lika jävla dan. Alltså. Lika tråkigt, tjatande, malande, bla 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 bla. Och så där. Och jag orkar inte ens dra på mungipen åt mina egna skämt. Det ska man inte göra heller. Så det är bra med det. Ja. Så, men bortsett från den delen så att säga. Så det här handlar ju någonstans om att det är ju ni som har blivit bättre. Det är ju det är. Det är ju så, ni kan ju se på det själva om ni kommer ihåg, eller hur mycket ni förstod av det här för 2 år sedan. Det är där utvecklingen sitter. Och sen är det så här att det är liksom inte jag som ska stå och förklara för hela befolkningen själv.
Alltså jag gör det jag gör där det rör sig, så att säga. Där gör jag. Ja. Och sen är det upp till, så att säga, er och föra det vidare, så att säga, få bredd på det. Och det är ju som jag säger, det fattar ni ju, ja, det ser ni ju själva liksom på utvecklingen på spridningshastigheten i det här. Den är ju enorm. Det är ju faktiskt fantastiskt att se det här och nu. Och nu har vi ju dessutom, som vi faktiskt har sagt redan från början, att det här kommer ju falla in i det här landet utifrån. Det är ju inte så att de har ju såklart vetat om de här strukturerna hela tiden. Men man kan inte ge sig på dem utan att ha på fötterna och se till att man kommer i mål med det här försöket. Det här är ju inga byfånar. De kontrollerar alltså kraftförsörjningen, telekominfrastrukturen, naturresurserna och så vidare i 180 länder, eller? Det går inte att ge sig på dem hur som helst. Och du vet ju inte ens var korruptionen sitter, för den har ju en benägenhet att inte tala om vad den är. Det är ju bara så. Det är ju så jätteovanligt när folk ringer upp så här: jag är korrumperad. Ja, rikspolischefen bara: ja, det är uppfattat, vi skickar en patrull. Däremot har alla hört det här från svenska tjänstemän i Stockholmsbyråkratin. Jag emotser den oberoende utredningen. Och är det någon som någon gång har sett någon bli fälld i de utredningarna? Det värsta som händer är att en riksdagsman blir inkallad till KU, och där händer det. En prick. En prick. Ja, i allra värsta fall så avgår hon med ett jättestort arvode dessutom. Ja, och får några hedersamma placeringar i några styrelser som tack för lång och trogen tjänst. Det är mera vanligt, eller hur? Mm. Ja. Hur kommer det sig att det handlar om det svenska rättssystemet, om Ekobrottsmyndigheten har lyckats med konststycket att missa den största penningtvättshärvan på jordens historia? Den svenska. Det är den amerikanska som kommer på den. Det är inte ens den svenska som kommer på den. Men vem är det som har tillsynsansvaret här egentligen? Men alltså, är det någon som på allvar tror att Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten, jag menar, då behöver man inte hålla på med så här många bilder som vi visar upp. Det är ju samma gubbar för fan som håller på. De går ju bara vänstervarv runt det jävla bordet. Ja. Och sen dessutom är det så här. Alltså det är helt otroligt. Den har vi så här i det här landet också. Att när det går riktigt tjurigt för någon som har till uppdrag att förstöra samhällsstruktur. Ja, för att det här systemet måste raseras lite grann, för det här är för dyrt och så vidare. För det går inte att ha så här mycket offentliga kostnader till exempel, för då kan inte realekonomin hantera det här. Så, ja, och då har man i det här då har man sådana här stjärnämbetsmän då, alltså kontantnalle till exempel då. Och sen har vi då, ja, det är en hel rad sådana här lirare då. Och när de har gått åt sidan en stund så här, då hamnar de på något som kallas Elefantkyrkogården. Jag menar att det finns något sånt ens. Men alla vet att det finns. Och det är för sådana som hamnar lite på snedden där. Men sen tar det ju bara en liten stund. Så får de ett nytt verk som ny generaldirektör. Ja, men vad fint då. Ja, och sen är cirkusen igång igen. Och en sån som Dan Eliasson, han är naturligtvis till för att skapa underlag för vidare opinionsbildning genom att rasera eller förändra strukturer. Så att det skapas ett underlag för den vidare politiska insats man vill börja torgföra. Där lägger de grunden i det här. Och det här är ju inte liksom kärnforskning egentligen. Det handlar om att stanna upp, tänka till lite grann. Och det är väl någonstans i allt det här så ska väl vi också säga så här att vi har några mössor med oss. Så har vi lite mat sen efteråt. Det finns för 20 kuvert kvar tror jag, eller 20 portioner kvar i alla fall. Och ja, som sagt, köp några mössor och så vidare. Det är kallt nu om huvudet. Det kommer att blåsa som fan här. Det är helt säkert. Och vi kommer köra imorgon igen.
Och vi kommer spela in det också. Och vi kommer lägga upp de här på YouTube också. Och ja, som sagt, vi är ju i startgroparna för att köra lite mer storskaligt på det här viset nu. Och det kommer att behövas faktiskt. Och i kombination med det så är det återigen så här att det är jättebra att ni gör det ni gör. Nu har den här drapan som kommer nu, den har ni hört 3 gånger. Okej, jag besparar den. Skit i det. Jag såg alla bara, nej för fan inte det där också. Okej, jag passar. Okej. Så. Ja, men med det då så har väl jag pratat så det räcker. Och ja, det är ju ett jävla babblande för mig hela tiden. Det är bara så. Det här fram till idag, från kan vi säga det kalla kriget och framåt så är ju historien vad den har varit. Det är alltså alla politiska kriser hit och dit. Uppkomsten av de här diktaturerna. Ja, du har signatur eller vattenstämpel, familjen Palme på det. Och familjen Palme och Wallenberg sitter alltså ihop. Det är alltså av Sven Palme som Wallenberg köper Thulebolaget här. Det här Thulebolaget i sin tur håller på med den här underrättelsetjänstverksamheten, Hållagsbusinessen. Där har ni Epstein kopplad direkt in. Finansierad bakifrån Hambro, kontrollerad av Wallenberg i det här. Ja, Epstein sitter ihop med Maxwell, Robert Maxwell, pappan, kopplad till Thulehuset också och Hambro och Söderbank. Det är samma lilla gäng hela tiden. Det är de som mutar Hitler eller Himmler och så vidare. Det är liksom samma. De är, ja, hur många de är de här gubbarna, men är de 20? Ja, något liknande. Det är liksom inte svårare än så. Sen sitter det här bara ihop framåt. Och Nordkorea och Sydkorea-grejen, samma kulissskit naturligtvis. Och gräver man lite i det här om underrättelsetjänsterna så ser man att, ja, det är. Och varför är det så känsligt då om man tänker sig med en grej? Det finns en annan liten detalj i det här. Det kan vi ta på en gång. Faktiskt, den här är lite kul. Så här. Det här finns det en lattjo-grej. Faktiskt. 1986, då hände någonting. Då kallade CIA-chef han var. Då kallade han till sig någon biträdande. Så, och det hade det kommit fram då i olika uppgifter om att det här med den här jävla kryptografen alltså. Det var ju jävligt konstigt. Och hur i helvete kunde Vietkong veta det? Att det fanns sådana? Ja, kan jag säga så här. De kanske hade en. Hur kom det sig att de alltid lyckas slå på de amerikanska förbanden så precis? Och det var avlyssnat, det har de ju erkänt. Det står ju nästan här då. Ja, det är ju liksom riggad krypteringsutrustning till andra länders regeringar. Men de var naturligtvis hyggliga och lyssnade inte på några egna allierade, så det var fast det har de erkänt att de gjorde i och för sig. Men, ja. Och den egna, de lånade aldrig ut några till fienden så det skulle bli jämnt och kriget skulle bli lite längre. Det gjorde de inte, nej. Och man kan ju säga så här. En annan dålig uppgift eller dålig nyhet som skulle kunna komma drällande här. Det är att Ericsson har byggt sådana där och levererat dem till Vietkong och det har dött amerikaner. Det skulle bergis inte bli någon succé. Vi kommer aldrig förlåta er. Men typ, så är det ju. Vi kommer aldrig att förlåta er. Och det är väl möjligt att det är så att det här lilla övertrampet skulle man ju kunna säga över 1900-talet. Det är väl inte något annat så litet oberoende land som är exportberoende också. Just av de grejer vi... Ja, vi exporterar telekominfrastruktur för det och kontrollerar dem. Ja. Vi exporterar gruvutrustning för att kontrollera deras naturresursutvinning. Vi exporterar kraftförsörjningsutrustning och styr- och reglerutrustning för att kontrollera deras kraftförsörjning. Men det är inte nödvändigtvis så att den här exporten är någonting som har gynnat främst omvärlden. Och det kanske omvärlden har kommit på.
Och det kan man väl säga så här att det är nog på ett och annat håll som det är lite sura miner kring det just. Och nu säger inte jag att alla i omvärlden förstår de här kopplingarna, men jag kan ju säga så här att det är helt garanterat att underrättelsetjänsterna, som dessutom har jättestora informationsunderlag, och samma sak det här med Estonia som jag håller på och tjatar om att det ska komma upp ljuset från verkligheten ur de här hålen. Ja, från början var det ju 0 hål. Det var ju helt säkert. Ja. Och sen har vi Hedley Hirschfeldt då, HH. Ja, han har ju varit tillsatt att granska Estonia-utredningen. Han har ju sagt att det är en grannlaga utredning gjort enligt den svenska konstens alla regler. Ja, det kan ju stämma. Ja, det kan ju stämma. Det behöver inte vara fel alls. Ja, och det är väl just det kan man inte beslå honom med dåligheter för. Men man kan väl säga så här att Stig Järrel då, ja, vad heter han? Nej, han heter Järrel i alla fall, moderaten. Och det var några andra, Henrik Järrel heter han, precis så är det. Och några andra politiker tyckte det var ju lite märkligt det här med just det här Hirschfeldtska, alltså att den här smugglade militärutrustningen då varför frågan inte var, den var som säga, i utredningsdirektivet, den oberoende utredningen alltså. Så lämnade man då så att då ställde man frågan så här, fanns det någon militära entiteter som transporterade militär utrustning, skrev man ju. Ja. Och det kunde han med gott samvete säga, det var ju inte det. Det fanns inte det alltså. Det var ju det att det var civila entiteter som gjorde det. Och det har ju Tullverket redan erkänt. Sådär. Och nu ska man enligt initierade uppgifter kanske inte ta Tullverkets underrättelsetjänst på allt för stort allvar. Det är lätt att göra det, säger de som vet. Ja, och därför ska man kanske någonstans tänka sig att det här gäller ju en större del av. För om det är så här att den här typen av verksamhet håller på hela tiden, det smugglas både hit och dit, och ingen är ju obekant med Boforsaffärer och sånt här, och familjen Palme, och familjen Gandhi, och så vidare. Ja, och sen har vi då, vem skapade den politiska falangen i Indien? Ja, men det heter ju också Palme. Jaha, så konstigt. Ja. Och Palme, han som blev mördad där, bodde inte han förresten i Myrdals Alva och Gunnar Myrdals lägenhet på Västerlånggatan? Jo, men det gjorde han ju också. Ja, och de kände inte heller varann. Ja, jo, visst alltså. Men, och som jag sa, så här, alltid först då i de här sammanhangen. Det säger någonting någonstans om vad som har försiggått. Och det finns massor med saker som kan komma upp till ytan med Estonia. Helt säkert. Och det är ju ett sånt landstrauma som kommer göra självbildsrevisionen betydligt mer effektiv. För det här är lögnernas högborg rakt av. Och det har alltid varit det och aldrig varit något annat. Så är det bara. Och kryptograf är en sån grej. Och då kan man väl säga så här att när det gäller den delen så vore det väl ytterligt förargligt om det visar sig att det är Warszawapaktens signalutrustning som fanns i de här bilarna. Och att den här signalutrustningen är korrumperad. Vilket i så fall innebär att då har de kunnat lyssna på det här under hela tiden. Ja, och dessutom vet man så här att Sovjetunionen har haft 2 kryptografer minst. Och fick de 2 så kunde de säkert tillverka ett par själva också. Men tsaren, han var lycklig för sina telefoner. Och om det visar sig då att den här sovjetiska signalutrustningen är korrumperad, ja, då blir ju faktiskt helt plötsligt det blir väldigt svårt att förklara det kalla kriget. Varför det har gått som det har gått. Det kommer bli helt omöjligt. För 1947 i samband med Koreakrigets upprinnelse där, då lade Sovjetunionen om hela chiffreringen på sin telekominfrastruktur. Av någon anledning.
Och det här är mycket, mycket större. Helt säkert. Det har aldrig funnits något kallt krig på riktigt. Någonsin ens. Inte ens nära. Det har varit riggat skit hela vägen. Och allt det här som vi har gjort, officershögskolor och det här skiten man håller på med. Och ekonomi på universitet är naturligtvis inte bättre. Det är ju liksom ännu värre. Och därför pratar vi inte om ekonomi idag, för det är så jävla tråkigt. Ja. Och alla vet vad det här slutar i ändå med skuldmättnaden, så det behöver vi inte ens lägga tid på längre. Och därmed kan vi säga så här, det är också ett bevis för att vi går ju faktiskt framåt. Jag behöver inte stå och rita grafer och förklara. Liksom. Det är, de flesta fattar det här, hur bildas pengar skapas. Det finns ingen här inne som inte vet det. Alla vet det. Och så mycket längre har vi kommit. Det är långt ifrån där typ i Kungälv 2013. Liksom. Då kan man säga att det var trögförklarat. Alltså. Det gick inget vidare. Alltså. Det tog emot duktiga tag. Liksom. Och det var då någonstans så här, då hade jag gett upp det där med Ivar Kryger. Det hade jag fattat, det händer ingenting. Liksom. De bara, fan vad du tjatar om det där. Liksom. Vad är det för något? Liksom? Jag hör inte vad jag säger. Liksom. Ja, shit alltså, det var jävligt tungt. Jag ska erkänna det, så jävligt segt alltså. Och på den tiden var jag kan säga inte, ja, jag var mera på liksom sådär. Och, ja, någon av er här inne har ju faktiskt fått jag började med 2 timmars utskällning liksom sådär på den tiden. Ja, visst vet du. Jag krattar man ner sig för det så skulle ta fäste det jag skulle säga. Liksom. Ja, det var jävligt pedagogiskt där, men jag tyckte det här är ju givet för fan att fatta. Ingen kan missförstå det här. Liksom. Det är helt uppenbart vad det är. Och sen blev jag lite mer luttrat då ett tag senare. Då, så där, och tänkte det här går lätt. Liksom. Så här, och jävligt bra. Sen börjar missförstå varför ringer upp och säger så här, nej för fan, vi får nog fan ta det här i delar. Alltså, det här, ja, så här, vi tar det här i delar istället. Ja, och så vidare. Så här. Men nu har vi ju fått liksom, alltså, så här, moment i rörelseriktningen. Så där. Och det går inte att stoppa det nu. För det här matas med information utifrån hela tiden. Som styrker det här och alla kan se. Jag menar, det är ju ingen här som, vem fan tror på svensk tv liksom? Ja, men vem tror på svensk tv om Sidney Powell sitter och säger så där? Release the Kraken liksom. Ja, men vänta, vem fan översatt Iliaden och Odysseen från grekiska? Ja, fan, här heter det Wallenberg liksom. Jaha, ja, så. Och det är något jävla sjömonster på Island, Norge och Sverige. Jaha, och då kan man bara säga, men de enda jävla länder på jorden som har den här folksuveränhetsprincipen, det är de här länderna här liksom. Jaha. Ja, och där har ju uppenbart, när det gäller Finland och Norge och så vidare, så har ju i alla fall inte kontrollen varit så där överväldigande för det egna landet, har vi ju sett här nu. Det är ju någon annan som har bestämt. Men det var ju liksom till och med ingifta i familjen. Och det är nationalhjälten i Finland till exempel. Och det är ju bara en. Jag menar, vem fan var det som sålde utrustningen från Noratom till Israel så att det kunde bli en kärnvapen? Det var norrman. Haugen. Ja. Visst. Ja, och han och Trygve Lie, det var han som var FN-chef som bildade Israel. Men han bestämde då över det där gänget. Nej, det gjorde han inte. Nej, det är helt säkert. Inte en chans att han gjorde. Det var i säck innan det kom i påse. Så var det, Sabina. Jag fick en sån tröja av henne en gång. Ja, med det då. Så, ja. Får vi ställa en fråga? Ja, så. Jag skulle gärna vilja, även om man kan gissa massa saker, men jag skulle i alla fall vilja att du säger någonting om den här, som jag uppfattade som en invasion från Afrika och Mellanöstern. Blir arrangerat. Till Europa. Vill du prata lite om det? För att vi får ofta den frågan från andra. Vad kan vara bakom det då? Jo, men alltså det är migrationsrörelser. Vi kan ju ta till exempel i Afrika nu då. Ja. Finns det naturresurser? Då kollar man direkt så här.
Då skriver man landets namn och så skriver man Eriksson, man börjar där liksom. Ja, då ser man så här, kommunikationen verkar klar liksom. Ja, finns det naturresurser? Då ser man så här, men de har börjat med ett jättestort gasprojekt. Jaha, gasprojekt, ja. Det är ett amerikanskt bolag, och så kollar man det här bolaget, vilka intressen finns i det här bolaget. Då hittar man Lundin Oil och de här grejerna. Ja, till exempel. Så. Det är bara att gå baklänges hela tiden. Där dras nyttan, den ekonomiska nyttan rakt av. Här dras den ekonomiska nyttan av migrationsrörelsen. Samtidigt vi kan höja den offentliga konsumtionen, öka den offentliga skuldsättningen och därmed upprätthålla den aggregerade efterfrågan ändå då, ökar genom skuld då. Och ja, det är ju som det är. Det är liksom att hålla liv i det här systemet, det är ju inget annat. Det finns inga sådana här alltså humanistiska världsherravälde ambitioner bakom att vi ska hålla på så här. Det är strikt ekonomi rakt av och ingenting annat. De bryr sig inte om liv på det sättet. Det har de aldrig gjort. Världskrig är inte någonting som det har använts som metod för dem att tjäna pengar. Då ska man inte vara så jävla dum som man tror att det finns några politikerlirare på en superlåg nivå som har något att säga till om i det här. Det finns inte på... Ja, men så ja. Ja, men precis. Om bara Åkesson får chansen så kommer han storma in på Investors kontor, slå sönder bordskivan med sin handväska. Ja. Det är väl ungefär så, va? Ja, vi lämnar det här. Med det då så får vi väl tacka för dagens föreställning. Okej, tack.